Tack för att du laddade ner boken från Rojalib, Koms Gratis e-bibliotek, http rojalib.com. Alla böcker av författaren, http authors rojalib.com autor andri.html. Samma bok i andra format http kolumn dubbla snedstreck rojalid.com snedstreck box snedstreck pinchuk, understreck andris nedstreck tajnaja, understreck vojna understreck vo understreck glave understreck ministerstva understreck gosbesopasnosti understreck tumenner.html Njut av att läsa! Andreas Pinnsjuk Hemligt krig Chef för ministeriet för statlig säkerhet i Dumpier det verkar finnas någon sorts outtalad gräns för meddelanden från Ryssland de började visa antingen tre eller fyra stridsvagnar, hundra dödade och något annat. V. Pellevin Generation P Vi försöker ständigt förbättra naturen och komma närmare idealet, här och nu otillgängligt. När vi känner sambandet med en sådan ovanlig verklighet, tillfredsställer vi vår djupaste önskan. Den berör de dolda strängarna, höjer oss bortom oss själva, hjälper till att hitta den djupa meningen med livet. Om vi inte längre har denna upplevelse i en kyrka eller ett tempel, letar vi efter det i konst, en musikalisk konsert, sex, droger eller krig. Vid första anblicken är det märkligt att kriget finns med i denna lista. Men det är en av de äldsta stimuli av extatisk upplevelse. K. Armstrong Blodfält, religion och våldets historia. Tjänstefolket gick till husets herre och sade, herre, sådde du inte vete på din åker? Var kom ogräset ifrån? Fienden gjorde det, sa han till dem. Då sade tjänarna, vill du att vi ska gå och rensa bort dem? Nej, svarade han, så att man, medan man sågar bort ogräset, inte samtidigt river upp vetet låter det växa ihop till skörden. Och vid skördetid skall jag säga till skördemännen, välj först ut ogräset och bind det i knippen för att bränna och samla vetet i mina kärl. Matus evangeliet kapitel 13, verserna 27-30. Förord Kan det publiceras? Varför inte? Donbasset. sätt Uppstigning Titta, han ser ut som en anständig man. Men en terrorist. En liten, mager milisman i 40-årsåldern, kisande med ett sällsynt tandat leende, tittade på Donetsks framtida förste vice premiärminister, Vladimir Antyfjev, i skymningen av en sommarkväll och korrigerade sitt maskingevär, som hade glidit av. Axeln på en oklanderlig jacka på flykt från toaletten på en bensinmack till en av bilarna. I det vanliga livet var Vladimir Juryvik stolt över att han inte tog till vapen och vakt antydde vissa omständigheter i det förflutna, men sannolikheten för ett fiende bakhåll eller en direkt sammandrabbning läckte snabbt från ställningen. Kolonnen flyttade bort och det var nödvändigt att skynda sig. Det var många som möttes vid gränsen. Vi åtföljdes till Donetsk av Ravil 2 med åklagare, Sakharchenko 3 med Oplotovites och Kodakov 7-4. Det fanns flera mindre befäl. Alla väntade på Alexander Borodej 5, som vi anlände med. Ingen representerade oss. Några muskoviter, okej. Okay. Som ett resultat fanns det inte tillräckligt med bilar, eftersom de som vi kom på var tvungna att återvända och vi överfördes till lokalbefolkningen. Fusning Fighters knuffades in i salonger med fyra personer i baksättet, och till och med i Trunks. Oleg och jag, som gäster, satte bara en på passagerarsidan bak. Milisen, som förstår anständiga människor, rätar på glidhjälmen och ständigt flyttar den gamla AK-47 från hand till hand, kommenterade vad som hände och satt bredvid den flegmatiska äldre föraren. Vad gör de där? Gräv diken för att skicka dem! Från honom hörde vi först denna glada fras, som vid den tiden hade en hotfullt meningsfull klang. Gräv skyttegravar! Det var ett universellt straff. Skyldiga och överträdare skickades till frontlinjen för att gräva skyttegravar. Denna händelse lovade sina deltagare en rik och levande, men inte alltid lång livserfarenhet. Den regionala administrationen i Donetsk efter tillfångatagandet av rebellerna i Donetsk. De första tre nätterna i Donetsk, Tills vi flyttade till Capitol Hotel vid korsningen av de centrala gatorna Artem och Bogden var vi tvungna att sova i ett stort privat hus som Sascha Koffman hyrde av några lokala köpmän. Före kriget inhyste huset en dyr bordell, så några besökare från den nuvarande regeringen i PR och parlamentet i Novorossia var bekanta med adressen. Huset var ståtligt och obekvämt för lägerboende. Vid tiden för vår ankomst hade Oleg Tsarev också kommit hit. Med hänsyn till det faktum att Tsarev vid den tiden var listad som ordförande för Novorossias parlament och Koffman som hans första supplant, bestämdes också rangordningen. Detta tillstånd kommer inte att vara länge. Deras följe bodde med dem i huset, så det fanns inte tillräckligt med utrymme. Eftersom vi ännu inte hade blivit officiellt utnämnda till våra positioner och uppfattades som vanliga Moskvaturister som hade kommit för att titta på kampen för den ryska världen, sattes Antyfev, som hade alla yttre tecken på en stor chef, in i ett högre rum. Oleg och jag fick sova i bastun på en gammal smal soffa och ett biljardbord. Tiden då sömnen, om män i en kvav och obekväm, men belägen i källarbastun, var lugnare än i ett stort rum under taket, var precis på väg. Det förekom ingen konstant massiv beskjutning av staden ännu. På den fjärde dagen av min vistelse i Donetsk gick jag till templet. Holy Transfiguration Katedral, som ligger mittemot Storlekny Hotel, som under lång tid blev residens för först Borodej och sedan Alexander Sakharchenko, var en av höjdpunkterna i Donetsk. Ett vackert och stramt tempel, dekorerat inuti med majestätiska ikonostaser, var stadens stolthet. I framtiden kommer jag att spendera mycket tid på att gå i parken runt den och prata med kandidater för tjänstgöring i ministeriet för statlig säkerhet i Folkrepubliken Donetsk. Framför ingången till templet fanns redan ett traditionellt meddelande ”Ingen inträde med vapen”. Det fanns information om att i en av bosättningarna som Strelkov lämnade sköt nationalister milismän som bad i templet, vilket bildade nervositet kring riterna. Men kyrkan var fin och tyst. Håly Transfiguration Katedral i Donetsk, staden efter ännu en ukrainsk beskjutning. Hektiska vardagar började, när dagen går över en månad i ljusstyrka, mättnad och innehåll. Det konstanta liv och rörelse på elfte våningen i Donetsks regionala statsförvaltning motsvarade direkt Borodais ojämna schema. Man kunde ta sig till den elfte antingen med en gemensam hiss, som gick till den tionde, varifrån man fortfarande skulle gå upp för trappan, eller med en separat hiss, ministerrådets medlemmar och flera särskilt betrodda personer hade magnetnycklar för det. Jag fick min nyckel en vecka efter ankomst. Den förvaras fortfarande till minne av dessa dagar. Vid ingången till byggnaden fanns på den tiden alltid många aktivister i tjänst. Folket visade en bestämd attityd. Det sattes ständigt upp tält där register fördes för olika enheter inom milisen. Tältet för Union of Donbas Veterans, Berkut, SVD Berkut, som huvudsakligen bestod av pensionärer och anställda i lokala organ för inre angelägenheter, stack ut märkbart. Efter en viss tid kommer denna struktur att upplösas, eftersom oberoende polisenheter under krigsförhållanden visade sig vara ineffektiva. Varje kväll ägde en religiös procession rum runt regionförvaltningen. Nästan alla rum innebar spår av överfall, kamp och många dagars tjänstgöring av ett stort antal människor. Vissa våningar levde sitt eget liv, isolerade från andra med sina befälhavare, tillgångar och intressen. Det mest solida och respektabla var blocket som tilldelats Oleg Tsarev. För att komma in i enskilda korridorer och kontor var man tvungen att övervinna spillror, möbler, hastigt svetsade metalltak och befästningar, barrikader som slumpmässigt bildades på alla våningar under den tid byggnaden hölls av de upproriska Donetskborna. Det första Vladimir Antiufev gjorde var att peka ut en generalkommandant för byggnaden, utse ett team för att demontera Arganstallet och avblockera bombskyddet som ligger i källaren. Bara några dagar senare fanns det anledning att kolla upp det. Beresa och jag var i ett stort mötesrum, vars ena dörr ledde till Borodais mottagningsrum. Den hade ett stort ovalt bord vid vilket möten i ministerkabinettet och presskonferenser hölls. Medan hallen var tom använde vi den för att prata med människor av intresse för oss. Vid något tillfälle öppnades dörren från mottagningsrummet skarpt och anti nästan sprang in i rummet med ett snabbt steg. Han tog tag i sin jacka som hängde på en stolsrygg och hoppade ut. Redan vid utgången sa han något snabbt till oss. Jag hörde inte orden och frågade Oleg vad det var. Oleg sa att de skulle bomba oss med Point U nu. Som det visade sig senare kom information från ledningsposten i Krasnodon om att byggnaden av statsförvaltningen var på väg att drabbas av punkt U6. I källaren på ett bombskydd, Donetsks regionala statsförvaltning, 10 juni 2014. När vi lämnade hallen såg vi att hela den brokiga skaran av människor som fanns på de övre våningarna höll på att ta sig ner för trapporna. Vladimir Jurivik befann sig redan någonstans i fjärran, upptagen på väg genom de civila med orden att han behövde träffa premiärministern. Det var på något sätt obekvämt för Oleg och med att följa honom, eftersom folk blev kvar i händelse av en strejk. Därför stängde vi kolonnen, skyndade på dem som släpade efter och på varje våning hoppade vi in i korridorerna och flera närliggande kontor och krävde högljutt att få gå ner. Hela det här lägret drog långsamt neråt, och det är klart att om Point U verkligen anlände, så hade vi ingen chans. När vi nådde tredje våningen såg vi att folkmassan hade stannat. Här var det redan möjligt att ta oss framåt, till Fev, där det visade sig att passagen så noggrant sorterad på befallning av Vladimir Jurivik vilade mot den massiva dörren till bombskyddet, låst med en nyckel av befälhavaren som hade lämnade för lunch. Vi stod i ungefär 15 minuter medan vi letade efter befälhavaren, som åt middag i närheten och gick in i skyddet. De satte sig och skildes åt. Vi fortsätter att jobba. I Strelkov och M. Reginskaja. Sekreterare Jelena Ivanovna Filipova och hennes unga, smarta ersättare Tanja Skär regelbundet smörgåsar, som fungerade som mellanmål under möten och samtal i premiärministerns vilarum. Ibland fick de hjälp av sekreteraren för Borodajs assistent Sergej Kavtaradze, Miroslava Reginskaja, som senare skulle bli fru till den PRS försvarsminister Igor Strelkov, Jirkin 7. Men vi tillbringade inte mycket tid med Borodaj, Oleg och jag splittrades, började studera situationen och leta efter lämpliga personer. Det var ett evigt sökande, så bildligt beskrivet av strugatskys i Buden-Edvitivel. Arbetet har gått. Tills vidare, under villkorade efternamn, var vi listade som rådgivare till statsministern. Steg för steg. Bestämma platsen. Byggnadskomplexet i Donetsk avdelningen vid SBU, tidigare ett av huvudobjekten för folklig indignation och efterföljande övergrepp, visade sig vara ockuperat av Strelkov när vi kom. Det var omöjligt att använda det under de PRS ministerium för statlig säkerhet, trots det formella beslutet från ministerkabinettet 8, av flera skäl. För det första skadades lokalerna till stor del under de revolutionära händelserna i mars-april 2014, trots de storskaliga reparationer som genomfördes strax innan händelsernas början. Senare kommer den tidigare tjänstemannen för SBUS material och tekniska tjänst, Alexander Podkopaev, som anställdes av mig, att beklaga bittert över denna reparation, där han var direkt involverad. För det andra inrättade Strelkov, som hade flyttat till staden innan vår ankomst, sitt högkvarter där. Det fanns inga krafter och möjligheter att vräka honom. Ja, det behövdes inte. Kriget är viktigare. Till allt detta rustades en del av lokalerna för tillfälliga interneringsceller, där militärpolisen kommer att finnas i framtiden. Den centrala ingången till byggnaden av Donetsk-avdelningen av SBU efter att den tagits av de upproriska Donetskinvånarna. Bland byggnaderna fanns flera byggnader som var ganska väl skyddade från luftangrepp och beskjutning. Strelkov bosatte sig i en av dessa, som är en gammal byggnad med operativ specialkommunikation. Lokalerna hade inte den polerade reparationen av det nya administrationskvarteret, men på grund av sitt läge var de ganska säkra från beskjutning. I närheten låg byggnaden av huvudavdelningen, KESBU, specialiserad på kampen mot korruption och organiserad brottslighet. Pavel Gubarev slog sig symboliskt ner där. De starkas rätt agerade i staden, och det var bara för att bli stark. Resurser måste samlas. Därför, enligt överenskommelse med Oleg Bresa 9, var ministeriet för statlig säkerhet i de pr stationerat under den första och en halv månaden i flygeln av byggnaden av departementet för inrikesfrågor i i regionen Som sedan den 17 juli blev platsen för centralkontoret för de PR:s inrikesministerium. Med tanke på den svåra situationen gjorde detta det möjligt att stötta varandra vid eventuella försämringar. Jag accepterar tjänsten. Den 17 juli 2014, efter en två veckor lång studie av situationen, blev jag godkänd som minister för statssäkerhet i Folkrepubliken Donetsk, efter att ha arbetat en tid, först som rådgivare till premiärministern om säkerhet, och då som tillförordnad minister. Det är denna dag som är det officiella datumet för skapandet av ministeriet för statlig säkerhet i de pr 10. När ministeriet utropades var det antalet anställda på listan, en enhet representerad av ministern för statssäkerhet, ministeriets materiella resurser i form av ett nyklippt sigill av MGB och ett dekret utfärdat en tillkomsten av avdelningen. Jag hade inga besökande kollegor eller några resurser. Vissa trodde att MGB fanns före mig, men så är det inte. Faktum är att Alexander Kodakovsky, som tidigare utsågs till chef för antingen tjänsten eller ministeriet för statlig säkerhet i de PR, i olika dokument kallades avdelningen annorlunda, inte hade tid att skapa MGB av en helt prosaisk anledning. Storskaliga fientligheter började och den andra inkarnationen av Kodakovsky i form av en bataljonschef och senare Vostokbrigaden blev dominerande. Förmodligen, under de förhållanden, var detta sant, eftersom utan försvarare i frontlinjen kunde det inte vara tal om något statsbygge. Avdelningen skapades inte bara i själva verket utan också juridiskt, det fanns inga beslut om bildandet av MGB och dess juridiska status. Det enda som Vostokkämparna skaffade var tryckta laminerade kort med inskriptionen MGB Dompr Vostokbataljon, som de använde för soliditet. Chudakovskyy. Alexander Chudakovskyy tog sin uppsägning och min utnämning smärtsamt. Vi träffade honom i relaxrummet på statsministerns kansli. Genom att ignorera våra frågor och inte riktigt förstå vilka vi är, började Alexander Sergevik genast berätta sin version av vad som hände den 26 maj på flygplatsen i Donetsk 11. Det var uppenbart att dessa händelser var smärtsamma för honom och allvarligt påverkade hans världsbild. Alexander Kodakovsky, befälhavare för Vostokbrigaden. anti började kommunicera med honom och krävde att Oleg och jag skulle gå. Han var säker på att han kunde krossa honom med kraften i hans auktoritet. Och han räknade fel. Efter att på ett imponerande sätt ha undersökt Chodakovskyj längs sin livsväg och berättat hur han nu skulle arbeta under hans ledning, förklarade Vladimir Jurivik med en vinnare, i morgon ska jag ta Vostok under kommando. Att morgondagen aldrig kommer. Därefter skulle han göra samma misstag i ett samtal med Golovkas befälhavare Igor Bessler 12. Efter att ha ringt honom i telefon om en obetydlig fråga och inte varit bekant med honom, skickades han helt enkelt av Bessler till platser som alla kände till. Konsekvensen av Chudakovskys förbittring, som senare Bittet säger, jag förde dem själv från gränsen, blir hans tillfälliga pråliga motstånd mot republiken. Eftersom han befinner sig i ett tillstånd av normal militär samordning och utför de uppgifter som ställdes framför honom, kommer han offentligt att tillåta sig själv uttalanden om den PR, vilket senare kommer att kosta honom dyrt. I augusti var jag tvungen att stanna i Ryssland en tid i affärsfrågor. Det var då som konflikten mellan Antjufev, som blev kränkt av Chodakovsky, och Chodakovsky, som kränktes av Antjufev, tog en tuff form. Med hjälp av den MGB som jag just skapade kommer Antjufev att beordra mina anställda att arrestera flera Vostok krigare som skär upp kapaciteten hos ett av företagen för skrot. Historiens pikantitet kommer att läggas till av det faktum att deras konkurrenter i detta fiske kvarhöll dem. Som ett resultat kommer Vostok, på befäl av Kodakovsky, att omringa basen för ministeriet för statssäkerhet i PR där de arresterade på order av Vladimir Antiufev köra upp utrustningen och avlossa flera skott från Surski 13. Jag var tvungen att lösa dessa problem efter att ha återvänt till Donetsk. Gradvis planade relationerna med Alexander Kodakovsky ut och fick en positiv karaktär. Det var intressant att kommunicera med honom. Alexander Sergevik läste mycket och absorberade kunskap och betydelser som en svamp. Han kände sig vara en slags klosterriddare i världen. Sådan självidentifiering påverkades av en hög grad av andligt och religiöst engagemang. Denna karaktär var en bisarr blandning av en kommandosoldat och en raffinerad intellektuell och han själv var inte fokuserad på maktkomponenten. Jag måste säga, en intressant blandning, som dock ledde till icke-linjära reaktioner på problem och till reflektion. I det sociala och politiska livet multiplicerades detta med de traditionella särdragen i ukrainska politikers mentalitet, vars kärna är det ständiga sökandet efter alternativa maktcentra och försök att göra vad och hitta ingångar. Han kunde fortfarande inte förstå att i det nya maktsystemet kunde de himmelska, i de bästa traditionerna av grekisk mytologi, ha hela spektrumet av passioner och ha komplexa relationer med varandra. Men regeln om ensam kontroll över de anförtrodda platsen observerades orubbligt. Eftersom hans rörelser direkt motsäger den moderna ryska trenden med en tomt, en ägare, var det just detta som så småningom i det ögonblicket ledde till att Alexander Kodakovsky förkastades som en potentiell ledare för republiken och senare till att pressa ut honom från statlig arkitektur under uppbyggnad, trots uppenbara förtjänster. Kudakovsky kunde inte hitta sig själv i den PR-koordinatsystemet på länge. Ett av födelsemärkena för hans deltagande i processerna var den första striden om flygplatsen i Donetsk. Flygplatsen som en symbol för krig. Striderna om flygplatsen i Donetsk var en levande illustration av den allmänna dumheten i hela den militära konfrontationen. De verkade koncentrera sig och spegla förändringen i situationen. De började med de välkända händelserna den 26 maj 2014. Den här dagen var en vändpunkt för allt som händer i Ukraina och i Donbass. Dagen innan, den 25 maj, hölls tidiga presidentval, i strid med Ukrainas konstitution, som det västerländska samfundet så aktivt drev igenom. Västerlandet legitimerade därmed den illegala kivregeringen som i slutändan fick Charter Blanche och en färdplan. Det var Rubikon, bakom vilken den mest aggressiva antiryska politiken fastställdes som huvudvillkoret för det nya ukrainska ledarskapets överlevnad. I sin tur, för Ukrainas säkerhetsstyrkor, blev det som hände grunden för att bygga under den nya regeringens fana. Oleksandr Sakharchenko ger en intervju nära flygplatsen i Donetsk innan han överlämnar kropparna av ukrainska fallskärmsjägare till ukrainska representanter. Vid den här tiden, från Ukrainas sida, varnade i förväg, börjar massiv beskjutning. Varför? Den dagen utvecklades situationen på flygplatsen enligt ett tragiskt scenario. Faktum är att för många deltagare i evenemangen var Krim det prioriterade och mest önskvärda exemplet. En av den tidens mest populära banderoller var Donbass. Krim. Ryssland. Och huvuddraget i Krimvåren var dess blodlöshet. Militära enheter och myndigheter togs under kontroll enligt det fredliga alternativet. Och i Donbass försökte de till en början följa samma väg. Det var civila som stod framför militär utrustning från Ukrainas väpnade styrkor 14. Och detta är precis vad Rysslands president talade om i sitt berömda tal 15. Det fanns all anledning att hoppas på en sådan utveckling av händelserna. Ukrainska tillfångatagna soldater bär kistorna med sina kamraters kroppar, som överlämnas till den ukrainska sidan. Några av dessa fångar kommer samma dag, genom beslut av Alexander Sakharchenko, att överlämnas till sina föräldrar utan några villkor under garantier att de inte längre kommer att slåss. Om inte för fiendens fullständiga förfrysning, vilket inte fullt ut beaktades. Det är oacceptabelt för en normal person att skjuta kvinnor och barn. Det är oacceptabelt att skjuta mot skolor, sjukhus, kyrkor och förlossningssjukhus med artilleri och stridsvagnar. Soldaten förstår att han måste slåss med fiendens armé och inte med sitt folk. I Ukraina blev det annorlunda. Alla gränser passerades snabbt. Gröt i huvudet. Allmän propaganda, västerländska rådgivare och Barzanalia från tillåtelse gjorde att Kiev snabbt kunde vända overtornfönstren i rätt riktning. Överste för de väpnade styrkorna i Ukraina, som överlämnades kropparna av ukrainska fallskärmsjägare som dog på flygplatsen. I januari 2015 hade jag ett samtal med en av de mest kända ukrainska fångarna, bataljonschefen för de så kallade ukrainska syborgerna, 16 i den 90 -de luftburna bataljonen av den 81 luftburna brigaden av Ukrainas väpnade styrkor Oleg Kuzmynyk, som deltog också i kampen om flygplatsen den 26 maj 2014. Den här solida sytomyrkillen visade helt enkelt Zombies mirakel. Tack vare det ständiga trummandet av ukrainsk statspropaganda var han uppriktigt säker på att vi beskjuter oss själva. Jag föreslog att han skulle beskriva tekniken för självbeskjutning, inklusive att ta hänsyn till ballistiska data från artilleriet vi använder, som i den här situationen borde ha befunnit sig långt borta på ukrainska positioner. Han hittade inte vad han skulle svara, blev bara förvirrad i de fantastiska versionerna av några speciella avancerade ryska artilleriutvecklingar. Dagen efter efter detta samtal med kusminerna var det planerat att överlämna flera kroppar av ukrainska fallskärmsjägare som dog på flygplatsen i Donetsk till fienden. Detta beslut fattades eftersom de kämpade med värdighet och under hot om fångenskap sprängde sig själva i luften med en granat. Mot bakgrund av den ukrainska armens allmänna förnedring förtjänade en sådan manlig handling respekt. Översten för den ukrainska generalstaben, som kom för att organisera mottagandet av kropparna, vägrade kategoriskt att ta bort dem om processen filmades av tv-kameror, med orden om så är fallet, gör vad du vill med kropparna. Men till slut kom man fram till en kompromiss. Så, den här dagen, på morgonen den 22 januari 2015, besköt den ukrainska militären bosseområdet i Donetsk. De siktade på Dongormaschanläggningen, på vars territorium milningutrustning reparerades. I detta avseende skalades växten regelbundet. Men på grund av skyttarnas dåliga utbildning, slitaget på de använda vapen, flög granaten ofta förbi, som hände den gången. Plats för beskjutning av ukrainska trupper i Bosö-området i Donetsk. Salvan täckte en hållplats för kollektivtrafiken nära anläggningen, en trollig buss och en bil körde fram till den. Cirka 15 personer dog, det var många skadade, explosionsvågen slet av lemmar och tillfogade allvarliga hjärnskakningar. Folk skulle till jobbet, så transporten var trång. Vid den tiden befann jag mig och Oleg beresa på flygplatsområdet och väntade på överförningen av ukrainska soldaters kroppar. Ett av offren var Olegs underordnade, en ung flicka vars ben slätts av. Vi åkte dit tillsammans med Sakharchenko. Scenen för tragedin såg hemsk ut. Fragment, husgeråd, fragment av åskådares människokroppar, hängande Trolibus svajrar, någons blodiga sko, skräp utspritt från välta papperskorgar, målat med blodstänk, snyftande släktingar, de överlevandes chocktillstånd. Efter att ha sett sig omkring och pratat med lokalbefolkningen instruerade Sakharchenko att ta med Oleg Kuzmins dit också. Inget speciellt syfte. Han ville bara att han skulle se med egna ögon vad hans kollegor gjorde. Hur mycket situationen berörde Sakharchenko insåg jag senare när jag kom till basen med honom. När jag gick in på hans kontor utan att knacka såg jag att han grät med huvudet i händerna. Det var normala manliga tårar från en person som upplevde outhärdlig mänsklig smärta och bitterhet. Han försökte dela denna känsla med kusminerna. Tillfångatagen bataljonschef för de så kallade ukrainska cyborgerna i den 90 luftbuna bataljonen av den 81 luftbuna brigaden av Ukrainas väpnade styrkor Oleg Kuzminyk på platsen för beskjutning av den ukrainska militären i Bosedistriktet i Donetsk, där en stor antalet civila dödades. Men den ukrainska fallskärmsjägaren var inte övertygad av någonting. Han fortsatte att upprepa att helt enkelt, vi är inte fria. Folket i Donetsk reagerade ganska likgiltigt på dödsfallen. När jag frågade honom om kriterierna för frihet sa Kusminyk helt uppriktigt att för att vara fri måste man kunna titta på ukrainsk tv. Hela hans medvetande bestod av primitiva ukrainska ideologiska klichéer. Senare, efter att ha släppts ur fångenskapen genom utbyte, kommer Kuzmynyk att förklara att vi också själva sköt mot Bosse i propagandasyfte och på något sätt orkestrerade hans möte med lokalbefolkningen. Så graden av moralisk förnedring av dessa människor, polerad av propaganda, var oöverkomlig. Därför fungerade inte hoppet om ett fredligt övertagande av flygplatsen i Donetsk. Det är avslappningen av operationsledarna och, som ett resultat, milisen och de frivilliga, som inte var tillräckligt förberedda för sammandrabbningen, som delvis kan förklara tragedin. Ganska kvalificerade fighters med stridserfarenhet förväntade sig helt enkelt inte krypskyttar, helikoptrar och en fullfjädrad strid, och själva inträdet var inte utarbetat. Som en fullfjädrad strid förväntade sig i allmänhet inte heller det artiga folket på Krim. En situation har uppstått som specialstyrkorna Grusny karaktäriserar med formeln om du förbereder dig för krig kommer du alltid att paradera. Om du förbereder dig för paraden, då är du i trubbel. Det gällde först och främst förberedelserna till misshandeln. Det är symboliskt att milisen strax före striden på flygplatsen deltog i en parad som ägde rum i centrala Donetsk. Naturligtvis ges inte alla svar i denna berättelse, även om de är det. Svar på frågor om varför misshandeln så hastigt utnämndes. Varför, efter att faktiskt ha vunnit en seger, intensifierades inte fienden och gick på en offensiv mot staden? Varför började han göra motstånd så plötsligt och rasande, fastän han varken före överfallet eller någon tid efter hade kämpat så desperat någonstans? Vilka var de verkliga uppgifterna för gruppen som kastades för att attackera flygplatsen? Vem och varför ändrade det ursprungliga målet? Allt tar sin tid. Från det ögonblicket skulle Alexander Kodakovsky, som arrangören av det misslyckade överfallet, bli känd på grund av, så att säga, dålig kvalitetsplanering av striden på flygplatsen, även om striden inte var planerad där. Denna era kommer att stärkas av det misslyckade anfallet på gränskontrollen, Marinovka, den 5-6 juni. Och detta trots att Strelkov om mindre än en och en halv månad kommer att inleda ytterligare en misslyckad attack mot Marinovka, vilket kommer att leda till offer bland milisen som kumulativt överstiger förlusterna både under stormningen av flygplatsen och i den tidigare attacken på Marinovka av Kodakovsky. I informationsutrymmet kommer de helt enkelt inte att uppmärksamma detta. Det är den första kampen om flygplatsen i Donetsk som kommer att låta högre än andra i media. Ytterligare sammandrabbningar för flygplatsen var av rituell karaktär. I ett trögt läge sköt kämparna från Vostok, Specialkommitten, Oplot, Kosacker och andra mindre enheter där. Det var en tid då praktiskt taget ingenting till fånga togs av rent militära styrkor och milningtaktik reducerades nästan uteslutande till defensiva handlingar. Efter att Strelkov anlänt till Donetsk anförtrodde han vårdnaden av flygplatsen till sin underrättelsetjänsteman Kmuri 17 med orden. Sergej Nikolajevitj är skyldig en skuld för att han inte tog Kramatorsks flygplats. Han kommer att betala tillbaka denna skuld. Glomy organiserade arbetet på flygplatsen enligt metoden att med små krafter mardrömmar vi flygplatsen och sedan, när den slappnar av och beslutar att vi bara är kapabla till detta, kommer vi kraftfullt och oväntat att slå fienden. Samtidigt yttrades regelbundet information som, som nu framgår, var av mytisk karaktär. Om enorma underjordiska passager genom vilka fiendens stridsvagnar kor ut, skjuter tillbaka och lämnar. Om värdeföremål och arkiv för Janukovytj och andra oligarker som letar efter och vaktar de mystiska specialgrupperna av västerländska PMC på flygplatsen 18, om förnödenheter och ammunition som regelbundet släpps med flyg, etc. Kommunikation där användes naturligtvis av fiende, men inte alls samma som rapporterats. Med hänsyn till det faktum att Strelkov ständigt involverade Kumuris grupper i andra riktningar och det inte fanns någon militär planering som sådan, var det inte möjligt att slå kraftfullt. Flygplatsen togs inte igen. Tiden för ett snabbt fångst av lufthamnen var förlorad. I framtiden började fienden alltmer utveckla stora delar av flygplatsen, Steg för steg bygga tekniska försvar i de gamla och nya terminalerna, utrusta befästningar och själva hamnterritoriet, på grund av ständiga positionsstrider. Utåtvänt från DAP, Donetsk, flygplats, till Ad, Donetsk flygplats, med ett mer komplett innehåll av detta heliga ord. I höstas bestämde jag att beresa oss för att med egna ögon se vad som egentligen pågick där. Efter att ha klätt oss och utrustat i enlighet därmed, knutit vita bandage på rutschbanorna som ett tecken på att tillhöra milisen, gick vi till nio, en nio våningar hög byggnad på Sletnaya, 11 A. Bekant för alla som har varit i det hela tiden skalat område. Huset låg i utkanten av ingången till flygplatsen, fungerade som högkvarter för givi och Motorola enheterna och utsattes regelbundet för fiendens attacker från alla tillgängliga typer av vapen. Det såg ut som resten av territoriet, en visuell kampanj för någon datorskjutare eller postapokalyptisk film. Trasiga fönster, rangliga trappor, vatten som droppar in i dem, utstickande bitar av väggar och tak, håligheter från skal och hål i fasaden. En korridor delade byggnaden i två halvor. I det första, utplacerade ansiktet mot fienden, var observationspunkter utrustade på de övre våningarna. Den andra, tvärs över korridoren, inhyste flera högkvarter. Byggnaden där huvudkontoret för Motorola och Gividivisionerna divisionerna var stationerat framför ingången till flygplatsen i Donetsk. Känd som Tenine. Vid den tiden kontrollerade Sparta och Somalia enheterna i de PR den gamla terminalen. Med en konduktör gick vi till flygplatsen. Jag var tvungen att ständigt springa från byggnad till byggnad, gömma mig för krypskyttar och beskjutning. Jag bestämde mig för att visa upp mig och följde dåtidens avancerade Donetsk-mode och satte på benet ett multicam universalhöfthölster som fästes i midjebältet. Mycket episk cowboyversion. Medan jag sprang träffade hölstret mitt ben och störde rörelsen och vid ett av stoppen lossade jag helt enkelt det och satte stäck in i avlastningen. Det blev bekvämare. Det finns ingen plats för show i krig. Våra grupper med olägg splittrades. Mortellbeskjutningen började. Tre minor tutade döft i närheten och vi lade oss under en traktor i en av hangarna fulla av hål i solen. Minorna lades till voks och en prickskytt. Efter det, efter att ha sett mig omkring och dragit slutsatser om de frågor av intresse för mig, kallade jag in en grupp förstärkningar av mina specialstyrkor i ett pansarfordon och jag rusade själv ut till högkvarteret. Jag skickade startgruppen för att förstärka Beresa, eftersom det från den plats där jag befann mig i det ögonblicket inte var någon mening med att gå med krafterna från den personliga, 19 i riktning mot Olegs grupp som rörde sig längs den beskjutna landningsbanan. Vad ska vi göra där? Vår minister kom ut och lät poliserna ta reda på det själva och dra ut sina egna. Senioren av mina specialstyrkor undersökte territoriet från hytten på sin pansarbil, på vars taket automatiskt torn med ett maskingevär var monterat. Sluta prata och få jobbet gjort. Jag avbröt talaren. Fajten kände helt enkelt inte igen mig i backen 20. Vid denna tidpunkt körde Motorola 21 upp, upprörd över att myndigheterna gick in på flygplatsen utan honom, även om mina kämpar varnade honom som anläggningens högre officer, om händelsen. Talad ryska i den kreativa bearbetningen av arsen lät med bisarra utländska toner. Stridens ögonblick på flygplatsen i Donetsk den 26 maj 2014. På marken, under eld med ett maskingevär, premiärminister Alexander Borodaj. Skyttet leds av hans assistent Sergej Kavtaradze. Efter en tid kom Oleg tillbaka. Det blev inga förluster, men det fanns en ganska klar förståelse för vad som egentligen pågick där. Förutom en objektiv uppfattning om vad som händer, försökte vi lösa de akuta problemen med kämparna som försvarar den gamla terminalen. Ett fyrtiotal personer hade inte normala uniformer, mat och ammunition. På vår begäran löste Alexander Sakharchenko dessa frågor. Tyvärr kommer chefen för garnisonen med anropssignalen, Wolf, och flera andra soldater att dö när en fientlig stridsvagn beskjuts med direkt eld två veckor senare. I allmänhet återspeglade striderna om flygplatsen på ett korrekt sätt ökningen av graden av sammanhållning, samordning och utbildning av miliserna. Och som väntat, när milisen förvandlades till en fullfjädrad armé, intogs flygplatsen. Från Antropi. De sociala normernas sammanbrott. Emil Durkheim och Robert Merton i Ukraina 2014 skulle ha fått fullständig bekräftelse på sin teori om social anomi 22. Den snabba, nästan ögonblickliga av historiska standarder, sönderdelning, sönderfall och sönderfall av ett visst system av etablerade värderingar i det ukrainska samhället under Majdan-perioden ledde till ett tillstånd där de gamla normerna inte längre motsvarade de nya proklamerade idealen. Detta följdes av allvarliga sociala avvikelser med en lavinliknande kollaps av samhällets alla moraliska pelare. Som ett resultat började inte bara galningar och patentskurkar tortera, döda, förolämpa, våldta, råna. Hela det ukrainska samhället har antagit ett tillstånd där hjärnan för in i den blinda zonen allt kaos som händer av sitt eget och själv hittar en ursäkt för detta. Hitlers samhälle i denna mening var inte ett isolerat fenomen. Professionella psykiatriker känner till en sådan händelse. Om du vänder dig till en patient med en viss diagnos och säger Kära, jag vill rådgöra med dig. Jag har en patient med vissa symptom. Men vi kan inte slutligen avgöra om detta är ett gränstillstånd eller redan en sjukdom. Efter det, börja beskriva symptomen för samma patient som du kommunicerar med, utan att nämna namn. Som svar får du höra Ja, han är en fullständig psykopat. Självklart är han sjuk. Hjärnan hos sådana patienter är inte kapabel till jämförande självidentifiering. Samma sjukdom är karakteristisk för många deltagare i vår process. Som en ukrainsk popgrupp en gång sjöng, hjärnan på en apa ser en apa. När jag anlände till Donetsk i början av juli blev jag förvånad över hur snabbt invånarna i ett gemensamt land igår, å ena sidan, å andra sidan, gick från gatumöten till ömsesidig utrotning, dessutom massiva och frenesi. Ett plan kraschar i bergen. En räddningsexpedition skickas. Som ett resultat åker räddningspersonal till berget med flygplanets vrak. En brasa tänds i närheten, nära vilken en man äter ett mänskligt ben. En stor hög av människoben och kvarlevor ligger på hög nära elden. När han ser räddarna rusar han till dem i tårar och kvävs faller han ner för deras fötter och ropar. Ja, jag åt upp alla. Jag var tvungen. Det är en kamp för tillvaron, eller ja, eller ja. Jag har barn, världen är grym och sådana är naturlagarna. A. Ah. Människa, vi förstår alla. Barn, natur, existens, men bara två dagar har gått sedan katastrofen. Mycket vägledande var tillståndet för organen för inre angelägenheter, vilket kan anses vara typiskt för alla krig och revolutioner. Militären visade sig vara mer fruktansvärd och mer kraftfull än en person med ett certifikat. De anställda vid polisen och andra brottsbekämpande myndigheter, som känner sig herrar över situationen, förlorade omedelbart den evolutionära konkurrensen mot killarna med maskingevär. Endast i Donetskregionen regionen var det totala antalet representanter för organen för inre angelägenheter mer än 16 000 personer. Och detta är utan Åklagarmyndigheten, interna trupper, Kriminalvården, SBU, Gränsbevakning, Specialkommunikation, SVRU med mera. Enkel aritmetik. I början av juli 2014 bestod Oplot av inte mer än 600 till 800 personer, Vostok cirka 800 till 900. Bessler hade cirka 350 till 400. Små grupper av kosacker, RPA, etc. gav inte heller stora siffror. Brottsbekämpande tjänstemän kunde krossa upproret, men de var rädda. Uppgift Två stammar bor på samma ö, hundra personer. Och alla vill ta en pinne och gå i krig med sina grannar. Ytterligare tiotusen. Och alla vill att grannen tog en pinne och gick i krig mot grannstammen. Fråga. Vem kommer att vinna? Denna process kännetecknas för övrigt inte så mycket av maktbalansen som av graden av folkligt stöd. För att de var rädda för henne. Jo, Ryssland, förstås plus organisatorisk upplösning efter majdan. När Oleg Bresa och jag gick in på Donetsks regionala inrikesavdelning var vi tvungna att bokstavligen samla in poliserna. Oleg gjorde ett bra jobb med att starta om systemet. De första 500 personerna som avlagde Eden vägrade kategoriskt att svara på samtal och åka på patrull. Det fanns skäl till detta. Kulan kunde ha fångats precis så, särskilt med tanke på närvaron av ukrainska symboler på uniformen. Chevron skars snabbt av och en ny uniform beställdes senare. Beresa var fruktansvärt stolt över de första trafikpolisbilarna med de PR-tillbehör. För att komma bort från ukrainska anspelningar och utse vektorn för harmonisering med Ryssland, beslutade Oleg att döpa om polisen till polis. Patrullerna förstärktes av milning, och bara detta stabiliserade situationen i det första skedet. I denna mening är polisens ställning nästan alltid, om de naturligtvis bara utför traditionella brottsbekämpande funktioner, är en barometer för krig och kontroll över situationen genom makt eller dess frånvaro. Ju större rätten till identifiering i ett samhälle, desto mindre rätten för en automat och vice versa. Jag minns en märklig händelse i detta sammanhang. I september 2014, vid tiden för de PRS inrikesministers möte med sina ställföreträdare och befälhavarna för avdelningarna i hans ministerium, kom en assistent in på kontoret och sa. Oleg Vladimirovic. Till dig, M. Mm, dust. WHO. Dam I det ögonblicket kom en liten, inte mer än 150 centimeter lång, väldigt rolig tjej in på kontoret och sa. Jag måste inspektera din byggnad efter servrar som överför information till Ukraina. Det finns lite information. Vem är du, älskling? Jag är Dust. Från Glomy. Allmänna skratt och diskussioner om dammigt dystert och dystert damm. På gatan i det ögonblicket var allt inte så roligt. Specialstyrkans grupp, som anlände med den unga damen, omringade byggnaden för inrikesdirektoratet och placerade ut krypskyttar. När, efter ett tag, redan i Moskva kontoret för Union of Volunters of Donbass, innan jag presenterar volontärens tecken, kommer jag att påminna den här tjejen om det fallet och skämtsamt säga att Oleg Vladimirovic beresa borde presentera skylten, kommer Ekaterina att rodna fruktansvärt och börjar inkonsekvent komma ihåg varför detta hände. Till slut var förstås konflikten övervunnen, alla som behövde bad om ursäkt, men faktum kvarstod. Vanan att lösa problem enligt principen ”vem har fler vapen?” kommer lätt och är mycket svår att lämna. I september beordrade jag att kvarhålla en av Oplots befälhavare med anropssignalen stalker. Det fanns goda skäl till detta. Eftersom han var supplant i högsta rådet hölls han fängslad på den regionala statsförvaltningens byggnad. På kvällen spärrades MGB byggnaden av av Oplot och en av befälhavarna med anropssignalen, kadet, föreslog att jag skulle lämna över deras kamrat under hot om överfall. Jag visste hur jag skulle reagera i sådana situationer och löste problemet med konflikten. Men sådana fall inträffade till en början regelbundet. Byggnaden av ministeriet för statlig säkerhet i PR överlevde tre fullfjädrade stormförsök, inklusive under det sista, som ägde rum den 11 november 2014, skadades tre åskådare allvarligt av angriparna. Vid ett annat tillfälle inledde en av MGBS operativa enheter häktning av en grupp personer som skäligen misstänks för att ha begått ett allvarligt brott. För maktstöd och skydd av säkerhetstjänstemän och utredaren gav jag i uppdrag att involvera ministeriets specialstyrkor. Vi lämnade för internering. Efter en tid fick jag veta att en av specialstyrkornas soldater dödades i en skjutning och resten av de anställda blockerades av betydligt överlägsna styrkor från Vostok och underrättelseavdelningen vid de PRS Försvarsministerium. Eftersom jag vid den tiden redan hade etablerat förbindelser med alla nyckelbefälhavare, löstes frågan snabbt. Vostokoviterna återkallades och Khmuri, Befälhavaren för den militära underrättelseavdelningen erbjöd sig till och med att skjuta sina kämpar som var ansvariga för händelsen. Jag vägrade, eftersom jag krävde strikt efterlevnad av lagen. Kränker du dig själv, kan du fråga andra. Som ett resultat visade det sig att den tragiska historien var resultatet av ytterligare en brist på samordning och en överdriven mängd vapen till hands inne i staden. I det ögonblick då MGB officerarna blockerade lägenheten av intresse, vilade två soldater från Vostok i den närliggande. När de beslutade att de hade stött på en fientlig sabotage och spaningsgrupp, eller, enligt en annan version, att de hade kommit för dem, kallade de på förstärkning och intog själva en dominerande ställning och öppnade eld. Vostokoviterna, som kom till undsättning, korsade vägar med militära underrättelsetjänstsoldater, och de erbjöd sig broderligt att hjälpa till med att eliminera ukrainska sabotörer. Bara mitt ingripande gjorde det möjligt att undvika ännu mer tragiska konsekvenser. Ett brottmål inleddes om händelsen, en utredning inleddes, gärningsmännen häktades. Jag kom ut med ett brådskande initiativ för att begränsa bärandet av vapen i stadsområden till det maximala, att införa ledighet för krigare och, om möjligt, Dra tillbaka milningförband från områden som är tätt befolkade av civila. Allmän orgie på båda sidor av fronten sida vid sida med ett helt systemiskt och cyniskt förhållningssätt. Faktum är att i speciellt teoretisk utveckling av militära angelägenheter finns en uppsättning rekommendationer som är välkända, till exempel för militära underrättelseofficerare och militära enheter för specialoperationer i många länder. Deras kärna bottnar i det faktum att det under krigets gång, när det gäller att lösa partisan eller andra speciella uppgifter i djupet av det territorium som är omgivet av fienden under en relativt lång period, är det nödvändigt att systematiskt utarbeta flera grundläggande frågor. Och den första är säkerheten. Det andra är utbudet. Tryggheten ska säkerställas genom att det bildas en bakgrund när förutsättningarna för motstånd på lokal nivå är kraftigt minskade. När endast ett namn på stridsledaren väcker vördnad hos andra. Detta kräver en rad demonstrativa straffåtgärder. Så att de bildar en stereotyp av djurskräck för att motverka en så hård avskildhet eller befälhavare. Men detta åtföljs med nödvändighet av bildandet av quasi-imperios institutioner. Bolsjevikerna implementerade planen nästan perfekt i sin röda terror. Lösningen av den första uppgiften skapar förutsättningar för genomförandet av den andra. Med en tillräcklig nivå av kontroll över situationen på grund av din auktoritet och rädsla blir lösningen av självförsvinningsfrågor rent teknisk. Här reglerar militärledningen bara frågorna om rättsprocesser, där den fungerar som slutlig beslutande myndighet och utser civila eller militärcivila chefer. Allt. Vidare, enligt principerna för synergetik, reproducerar det sociala ledningssystemet sig självt. Det finns bara ett problem med en sådan teknik, som, om den implementeras korrekt, blir mycket effektiv. Den är designad för att operera mot fienden. Och om du gör det här hemma och inte någonstans i New Hampshire eller nära Vroklav, så förlorar du fördelarna med en rättvis befrielsekamp som stöds av befolkningen. Såvida du inte har en effektiv propagandaapparat och en kraftfull transcendental ideologi. Denna teknik praktiserades aktivt av den ukrainska militären och särskilt de så kallade frivilliga nationalistiska bataljonerna. Så sommaren 2014 arrangerade Aidar, bataljonen 2-3 en välkänd straffoperation i byn Novosvetlovka. Först genomfördes en städning från dörr till dörr av byn. En ny administration tillsattes bland de trogna invånarna. Betecknande nog sprängdes sovjetiska monument och flera personer som misstänktes ha kopplingar till milisen avrättades inför invånarna. Trots avsaknaden av något behov, under förevändning av registrering, körde kämparna alla invånare till kyrkan, började skjuta mot den och försökte sätta eld på den. Många lokalbefolkningen led. I framtiden förde Eidaroftsy själva denna historia till invånarna i andra bosättningar i LPR som ett hotfullt och pedagogiskt exempel. Sådana fall var allestädes närvarande. Men det var naturligtvis inte så massiva försök från några av våra befälhavare. Det fick pressas hårt. Objuden. Konflikter mellan olika divisioner av miliserna i de tidiga stadierna uppstod regelbundet. Försvagningen av tillsyns och kontrollstrukturerna, tillsammans med den ständiga risken och tillgången till vapen, skapade för vissa en falsk känsla av tillåtelse, som ständigt måste bekämpas. Det kunde inte tillåtas att bli en stor bild. På grund av kriget var situationen redan balanserad. I slutet av oktober 2014 bildades en av dagarna som vi ansåg, något lugn. Vi bestämde oss med Oleg och killarna från Licka för att ta ett ångbad i badet, vilket förblev en av de få typerna av sällsynt avkoppling. Smält. Vid den här tiden träffade ett granat transformatorstationen som betjänade vårt område. Elen gick ut. Var inte rädd. Flera ljus och en stor elektrisk lykta tändes. Jag tvättade i badhuset när jag hörde den första automatiska sprängningen i närheten. Han slängde på sig en morgonrock, i vars ficka låg en Glock, hoppade han ut i omklädningsrummet. Jag sprang upp för trappan, Oleg jagade mig. Dörren till mitt rum, där jag lämnade mina saker, var öppen och olig, som drog i handtaget, insåg att den var låst. Förbannande i farten rusade han ner efter nyckeln. Från och med den tiden kommer han att installera ett maskingevär i det här rummet och kommer alltid att ha nyckeln med sig. Efter att ha sprungit in i rummet drog jag på mig byxorna, tog på mig en morgonrock, tog tag i maskingeväret, tog bort säkerhetsspärren och rusade ner för trappan. Abram låg redan mitt emot dörren med ett maskingevär. Så vad händer? Jag ringde mina specialstyrkor på telefon och instruerade liskajaktaren att bedriva spaning, själv slog jag mig ner med ett maskingevär vid dörren. Flera fler skott utanför. Det fanns uppgifter om att en säkerhetsvakt från Krim skadades. Specialstyrkor anlände, öppnade dörrarna. Angriparna flydde. Men Krim fick tre kulor från dem, en i ljumsken, två i benet. Idag var det hans födelsedag och strax innan händelsen bjöd han på en liten kaka till alla. Först åkte vi med Krim till sjukhuset. Vi lämnade honom där och gick för att undersöka saken. Var och vem vi skulle leta efter, vi hade redan en aning. Som ett resultat uppstod en typisk bild. Fighters från en av oplot-enheterna bestämde sig för att kontrollera huset. Enligt dem anmälde grannar några misstänkta personer. De gjorde det utan problem. Vi hittade gärningsmännen och häktades, ett brottmål inleddes. När de återvände till sjukhuset på krim fick de veta av läkaren att benet kunde amputeras, eftersom tillståndet var kritiskt. Särskilda stift för att fixera ben kan hjälpa, men de finns inte tillgängliga på sjukhuset. De började snabbt leta, hittade ett privat medicinskt lager, öppnade det, tog med sig nålar. Operationen har passerat. Till slut räddades benet. Krim bar sin egen anropssignal, eftersom han kom som volontär från Krim. Redan i Donetsk fann han sig en änka, som han började leva med. Till en början var han en del av min personliga, där han följde med mig i juli 2014, särskilt till platsen för den störtade Boeing. Godkännande och Boeing! Den 17 juli 2014 var en hektisk dag. Vid lunch övervägdes kandidaturerna för ministrarna för statlig säkerhet och inrikesministeriet av de PRS högsta råd. Formellt, genom ministerkabinettets beslut, utsågs vid den 14, men förfarandet för att godkänna ledamöter av regeringen som gällde då krävde överenskommelse med parlamentet. Rådets möte var färgsprakande. Många deputerade kom direkt från frontlinjen. Maskiner på borden sida vid sida med anteckningsblock. Nästan inga frågor ställdes. Från Ryssland, okej. Okay. Det betyder att de kommer ihåg, det betyder att de inte har glömt. Så det finns hopp. Direkt efter mötet kom ett besked om den nedskjutna malaysiska Boeing. Vladimir Antiufev, som tidigare hade godkänts som första vice för brottsbekämpande myndigheter, vägrade kategoriskt att åka till platsen för incidenten och sa att han inte borde glänsa i det här fallet och instruerade mig att åka dit. Ja, jag skulle ha gjort detsamma. Dessutom rusade även premiärministern dit och som ett resultat körde vi till olycksplatsen tillsammans med Alexander Borodai i hans bil. Flygfoto från Boeing olycksplatsen. Vektorn av rökande vrak av flygplanet, som sträckte sig i flera kilometer, ledde till lokaliseringen av fallet. När vi kom fram hade fallområdet spärrats av av och milningsstyrkor. Vid entrén korsade vi vägar med flera grupper av journalister, även utländska. Några av dem fick tillträde hos oss. Anlände. Från det ögonblicket vet jag exakt hur vägen till helvetet ser ut. Det blev snabbt mörkt. Bilarnas strålkastare lyste upp olycksplatsen. Vägen såg konstig ut. En smutsig brun nyans lyste dovt under ljuset. Gräset intill den hade samma färg och allt tillsammans bildade känslan av stelnad magma. Lukt. Den välbekanta lukten av bränt människokött blandat med bränt gräs, sommardamm och ångorna från huden på ett kraschat flygplan, bekant för brandmännen. Andri Jurivik, var försiktig. Här är hårbotten. Foto av en journalist från det utsjö Zeitung vid olycksplatsen för Boeing, som användes för att illustrera deras rapporter av många västerländska publikationer. På bilden premiärminister Alexander Borodaj med säkerhetsvakter. Till vänster, i civil kostym, författaren. Lika kämpen höll mig i axeln. En mänsklig hårbotten med hår och fragment av en skalle låg verkligen på marken. Borodai gick bredvid honom och såg sig glatt omkring. Senare insåg jag att det speciella med hans karaktär är just den ökade livskraften under extrema förhållanden. Skyddsreflex. Delar av mänskligt kött började komma över. Mer, mindre. Borodai och jag gick längs den jävla vägen. Cirka hundra meter från bilhållplatsen såg de en hög med människokroppar. Ett trettiotal. Nästan alla är nakna. Bland dem finns barn. Det speciella med en flygplansexplosion är att kläder ofta slits av i hög hastighet och under påverkan av en sprängvåg. Samtidigt fanns dock de avslitna och avslitna benen och armarna i resten av kläder. Det händer, som i det här fallet, att under tryck pressas nästan allt blod ut ur kropparna som tillsammans med flygplanets vätskor blöt ner vägen. Vi såg oss omkring, satte i uppdrag åt åklagarmyndigheten, ministeriet för nödsituationer och milisen att skydda platsen. Nästa dag kommer de PR officiellt att erbjuda Kiev en vapenvila inom området för vad som hände för en snabb utredning av vad som hände. Ukraina kommer att svara på detta med ett försök att attackera och en ökning av beskjutningen av haveriplatsen. Borodai ger intervjuer till reportrar. I slutet av det erbjuder han sig att prata med ministern för statssäkerhet i de PR som godkändes idag. Flera journalister, även utländska, närmar sig mig. Kameror skär genom natten, som har blivit helt suddig under den här tiden. De frågar mig vem som sköt ner planet. Jag talar om fakta som jag känner till. Att officiella ukrainska representanter hela den föregående veckan var hysteriska över informationen de hade om att rysk luftfart planerade att bomba dem, och för detta påstås ha milisen lanserat en cykel om närvaron av SU-25. Att i detta avseende har Ukraina dragit till frontlinjen alla luftförsvarssystem de har. Att röran i de militära formationerna i Ukraina, i närvaro av flera parallella kontrollcenter, ATOS högkvarter, de väpnade styrkornas högkvarter, högkvarteret för frivilliga formationer, inte tillåter dem att samordna sin verksamhet på marken. Vilket leder till ständig, vänlig eld. På himlen är det desto mer motstridigt. Att det inte var förgäves att himlen över Donbass inte var stängd, även om det redan hade skett fall och förstörelse av flyget. Allt klart, en av kraschplatserna för Boeing-fragmenten och passagerarnas kroppar samlar in kropparna av de dödade i Boeing-explosionen. De närmaste dagarna samlas kropparna in på plats. Detta kommer att göras av ministeriet för krissituationer. Oleg Bresa kommer att instruera Alexi Diky-24 att organisera avspärrning, säkerhet och insamling av kroppar. Från detta arbete kommer Wild som inte har sovit på flera dagar, att börja likna en somnambulist. Spridningen av kroppar var stor, vilket ledde till situationer som var nyfikna i sin tragedi. Till exempel föll ett av offren på ett ensamt hus på landet och bröt sig genom taket, kollapsade in i det och dödade en get. Passagerarens huvud blåste av explosionen och liksom många andra slätts hans kläder av. Som ett resultat satt en olyckliga, ensamma gamla kvinnan en dag med det nakna huvudlösa liket av en man och väntade på att han skulle tas bort. Vi återvänder. Hade inte tid för mötet i Strelkovs militärråd. Militära råd och gevärsmän. Vem går och varför går inte till militärråd? Strelkovs militära råd var ett möte för befälhavarna för milningenheterna. Igor Sevolodovic började se honom från det ögonblick han anlände till Donetsk, även om han förmodligen gjorde detsamma i slaviansk. Det deltog traditionellt inte av representanter för Igor Besler, som vid den tiden redan var i konflikt med de PRS försvarsminister, ledarna för Vostok. Befälhavaren från Sakharchenko besökte oregelbundet. Sakar själv deltog inte i dem och demonstrerade med våld och formellt neutralitet mot Strelkov. Han gjorde detta på begäran av Borodaj, som då hade ett stort inflytande på honom. Division av Igor Bessler. Demon i mitten, i en blå landningsbasker. Ibland kom kosackerna. Med kosackerna hade Strelkov en separat historia. Han tyckte ärligt talat inte om dem och varje kväll betonade han detta med alla möjliga fraktfulla kommentarer och verbala förolämpningar. Jag försökte vara varje dag med sällsynta undantag under hela juli. Positionen för Shodakovsky, Bessler, Sakharchenko och ett antal andra befälhavare som inte ville vara underordnade Strelkov var enkel och begriplig. Det uttrycktes öppet. Summan av kardemumman var att om PR vid det tillfället fortfarande befann sig i det tillståndet av statsbyggnad, när ministerposten inte innebar automatisk administrativ underordning. Vi gick bara steg för steg mot det. Frågor avgjordes inte av formella jobbtitlar, utan av verklig auktoritet och militär potential. I människors medvetande har ännu inte en enda motståndsideologi skapats fullt ut, i motsats till en klar förståelse för den personliga grundläggande uppgiften att skydda sitt land från fienden och försvara civilbefolkningen. Någon drömde om att ansluta hela Ukraina till Ryssland, någon bara om den proryska, Novorossisk, delen av de åtta ukrainska regionerna. Andra drömde om Novorossia, som en självständig stat i form av Ryssland version 2.0 med korrigerade sociosociala snedvridningar, och några högernationalister kallade Novorossia för en rysk nationalstat. Vissa hoppades bara på annekteringen av Donbass. Många väntade på federaliseringen av Ukraina, förändringen av Kivs ledarskap och skapandet av ett enda irasiskt utrymme. Många kosacker hoppades på en oberoende region av de kosackerna på donbass territorium. I allmänhet fanns det ingen monotoni, även om naturligtvis önskan om enhet med Ryssland i någon form dominerade. Med en sådan politisk syn var förstås uppfattningen om den PRs roll och attityden till republiken vid den tiden väldigt annorlunda och tvetydig för många. Strelkov själv försökte inte heller vara en fullvärdig minister för den PR. Det fanns ingen departementsapparat, han försökte inte organisera sådant arbete och trodde, som många, att om PR skulle sluta om en dag eller två och förvandlas till något annat. I den här situationen begränsade han sig bara till befattningen som befälhavare för milisen, som han sedan gillade mer. Således gav han Kodakovsky, Sakharchenko och några andra befälhavare ännu fler skäl att abstrahera från sig själva eftersom under den första bildandet av de militära strukturerna i de PR utsågs vostokbataljonen som statlig säkerhet och Oplot utsågs till en brottsbekämpande struktur. Naturligtvis pekade detta ut enheter från Milningstemet. Strelkovs flytt till Donetsk, som var logisk enligt hans position, lockade inte heller honom till en början. I väntan på ryska truppers inträde försökte han överskugga sig själv med en avancerad befälhavares ära. När det äntligen stod klart att det inte skulle finnas några trupper och istället för en briljant randig uniform, lysande utmärkelser och parkettskåp låg en hård militär vardag framför sig, flyttade han äntligen till huvudstaden på platsen för ministerkabinettet och tog med sig hela garnisonen för pålitlighet och förtroende. Följaktligen visade sig hela inte ens de PR, utan Donetskregionen, regionen innan Slaviansk och andra städer övergavs, vara uppdelad i ansvarsområden, i själva verket förvandlas till specifika förstendömen. Ett sådant system gjorde det i det ögonblicket möjligt att reagera mer flexibelt på situationer, även om vi senare kommer att arbeta med strikt centralisering. Men det blir senare. Samtidigt byggdes ansvarsområden upp empiriskt. Igor Bessler kontrollerade Golovka, Genakevo, den närmaste delen av Makevka och det omgivande området, Strelkov, slaviansk och hela slavisk kramatorsk-agglomerationen. Om Golovka och slaviansk snabbt togs under kontroll av milisen, då med Donetsk, där Borodaj var den viktigaste, var allt mycket mer komplicerat. Tillsammans med Makivka räknade staden mer än en och en halv miljon människor, dess storlek, betydelse och infrastruktur var fundamentalt annorlunda. Borodaj, som premiärminister, hade också direkt kontroll över alla bosättningar bortom Donetsk fram till gränsen, Tores, Sugres, Schaktersk, Chartsysk, etc. I framtiden kommer Alexander Kodakovsky också att ha sitt eget arv. Den 18-20 augusti 2014 gick ukrainska trupper in i Yasinovataya 25 och hängde till och med en ukrainsk flagga i mitten. Med envisa hårda strider drev våra enheter, baserade på Vostok, den 95 brigaden av Ukrainas väpnade styrkor ut ur staden. Sedan dess fick Chodakov också sitt förstendöme. Nuvarande situation. Ett antal olika ukrainska militära enheter och brottsbekämpande organ var stationerade i Donetsk. Även på Krim, med starkt militärt stöd, tog det mer än tre veckor att få sådana enheter under kontroll. Här fanns inga möjligheter på Krim. De sista attackerna mot militära enheter ägde rum i Donetsk först i slutet av juni 2014. Basen för militärenheten 3037 av det ukrainska nationalgardet Alexander Kodakovsky kommer att försöka attackera för sista gången den 29 juni 2014, vilket kommer att leda till att hela dess arsenal undergrävs. Del A1402 togs dagen innan. Det mest framgångsrika på den tiden i Donetsk var anfallet på nationalgardets bas 3004 på Khorsa eskortbataljon som Alexander Borodajs avdelning, tillsammans med Kalmius-enheten under ledning av Valentin Ivanovic-Motusenko, Ataman Ivanyk, stormade den 26 juni 2014. Det var denna operation, under vilken fem milismän sårades, som gjorde det möjligt att erhålla de minsta handeldvapen som räcker för att försvara staden, även om det naturligtvis inte fanns tillräckligt med vapen. Borodai berättade senare för mig att han på den tiden hade flera granatkastare för maskingevär i sitt vilorum och gav ut dem till de mest framstående som en speciell uppmuntran. I framtiden, i prishierarkin, kommer de att ersättas av Steckins 2-6. Igor Vick Bessler kommer att försöka storma stadens polisavdelning på egen hand strax före vår ankomst, bara efter att ha ökat sin styrka avsevärt. Dessförinnan hade alla strukturer i Dumpér väldigt få resurser. Det vill säga att det var möjligt att tala om relativt fullständig kontroll över Donetsk först från den 2 juli 2014, när attackerna på alla militära enheter och byggnaden av den regionala polisavdelningen slutfördes. Dessförinnan existerade faktiskt Milninggrupper och den utropade folkmakten i staden omgivna av Prokiv väpnade strukturer som inte visade tillräcklig aktivitet bara på grund av individuella befälhavares tillfälliga obeslutsamhet, massivt folkligt stöd för milisen och kränkningen av det centraliserade ukrainska regeringssystemet. De PR hade inte möjlighet att omedelbart bilda egna administrativa organ. Oberoende resurser också. Försöken att utse folkets chefer misslyckades kapitalt och ledde till fullständig förlamning inom viktiga områden i det offentliga livet. Staden fortsatte att styras av den formellt pro-ukrainske borgmästaren Lukyanchenko, som åtnjuter stöd och respekt från lokala invånare. Han var inte särskilt intresserad av makten i Kiev, han var den absoluta mästaren över sitt territorium, men erbjöd inget motstånd mot om PRS ledning och gjorde ständigt de nödvändiga eftergifterna. Närvaron av Lukjanchenko var nödvändig, för tills Strelkov tvingade honom att lämna, lyckades han ta emot flera miljoner dollar från Ukrainas budget varje månad, som gick till pensioner, andra sociala program och stadens behov. Det fanns inga alternativa kanaler för att få dessa pengar. När han anländer till Donetsk kommer Strelkov att utvisa Lukianchenko från staden, naturligtvis efter att ha förlorat möjligheten att lösa befolkningens frågor, och i hans ställe kommer han att erbjuda en vän Pavel Gubarev. En nitisk milisman med en mycket karakteristisk anropssignal, Pashamad. Detta kommer att leda till ett tillfälligt avbrott i förvaltningsprocessen för stadens livsuppehållande och, som ett resultat, till misslyckanden i ett antal viktiga frågor. Så i början av augusti fanns det ett allvarligt hot om att staden skulle lämnas utan vatten. Detta problem löstes med stor svårighet av Borodais rådgivare Leonid Simenin. Strelkov, som lämnar den slaviska tätorten, kommer till en början att försöka stanna hos Igor Besler i Golovka och Jenna men kommer att få ett hårt avslag. Faktum är att en av de specifika prinsarna, efter att ha lämnat och förlorat sitt kungarike, gick till andra. Detta väckte inte mycket entusiasm och det ökade inte heller andra befälhavares auktoritet. Logiken var järnklädd, om jag inte kunde behålla min egen, varför skulle jag ge dig min? Endast Alexander Borodajes auktoritet, som lokalbefolkningen uppfattade som en skiljedomare i sina ömsesidiga gräl, såväl som den ryska bilden, till ett Strelkov, efter en misslyckad inställning till BES. att bosätta sig i Donetsk relativt smärtfritt och ta kommandot. Mariupol 27s fall i maj 2014 bidrog också till en allvarlig kollaps av Strelkovs auktoritet. När Asov 28 intog staden den 9-13 maj och de tragiska konsekvenserna med avrättningarna av milismän, civila och poliser, hade Strelkov hållit slaviansk i en månad. Vid den tiden kallade han sig redan för befälhavaren för milisen. Mariupol kontrollerade en liten garnison om på omkring 30 eller 40 milismän under ledning av Andrei Sjechenska Borisenko. Efter att inte ha känt stöd från det främsta och mest organiserade motståndscentrumet, som vid den tiden var slaviansk, övergav staden efter anfallet av den ukrainska Azov. Samtidigt fanns det allvarliga tecken på internt förräderi bland ledningen för de miliser som var stationerade i staden. Strelkov visade absolut likgiltighet för försvaret av detta viktigaste hamnav, trots att storskalig beskjutning av slaviansk började efter Mariupols fall. Som en av de lokala fältbefälhavarna Bittet berättade för mig, tog han 50 milismän till Strelkov och var redo att mobilisera upp till 500 till med ett förslag att skicka dem till Mariupol, eftersom en betydande del av dem var därifrån och ville försvara sin stad. Strelkov vägrade dem vapen och stöd och sa att försvaret av slaviansk och kramatorsk var viktigare och beordrade nykomlingarna att stanna hos honom. En ytterligare nyans här var att det var i striden med Azov nära Mariupol som Strelkovs föregångare i en officiell position. Dumpieres första försvarsminister, Igor Kakim Zyanov, 2-9 togs till fånga, Strelkov undvek att delta i frigivningen av vilken bland annat genom ett utbyte, på alla möjliga sätt. Han kommer att återlämnas till republiken kort efter Strelkovs avgång från Dumpier. Således förstörde Strelkov själv uppfattningen om sig själv som en enda befälhavare med den ovillkorliga rätten till universellt ledarskap, särskilt genom att lämna slaviansk, kramatorsk, konstantinovka, druskovka, utan att försvara Mariupol. För lokalbefolkningen kommer detta att innebära att han kommer att klara sig lika lätt med de territorier som de kontrollerar. Som en av supplanterna för de PRS högsta råd uttalade från talarstolen vid en av sessionerna i juli 2014, han motiverade inte vårt förtroende. Igor Nikolajevic Bessler stack ut med en särskilt negativ position i förhållande till Strelkov. Faktum är att Golovka, som är mycket större och svårare att försvara än slaviansk, kommer att ta den senares plats på grund av den slaviska garnisonens reträtt. Under många månader framöver skulle staden vara under en blodig belägring, från vilken Strelkov flydde från slaviansk. Men Bes kommer att kunna rädda sin stad och kommer inte att dra sig tillbaka, efter att ha gjort vad den slaviska flyktingen inte kunde. Det är demon Strelkov vid slutna möten med högre befälhavare som kommer att skyllas för det faktum att han, efter att ha lämnat slaviansk, inte stärkte sig i Konstantinovka, Druskovka. Enligt honom var han säker på att B skulle slå honom i ryggen. Naturligtvis förstod alla det absurda i sådana argument. Efter att Alexander Borodaj tvingat Strelkov att ta av sig masken och tala för första gången i tv, beslutades det att göra honom till milisens ansikte. I själva verket var han en reklamversion av Eduard Basurin 30, det vill säga ett talking head. Tanken var att skapa en flagga som skulle hypas genom kapaciteten hos Borodai och centrala tv-kanaler, den skulle beundras av upphöjda unga damer, patriotiska stadsbor och under denna flagga skulle andra människor blygsamt och effektivt utföra sitt arbete. Men de tog inte hänsyn till personliga patologier. Som ett resultat fluffade flaggan upp, han bestämde sig för att han var sin egen regissör och gick ut och misslyckades med sin huvuduppgift. Med baserin tog de hänsyn till misstaget som gjordes med Strelkov, spädde på mediedelen och det verkliga ledarskapets funktionalitet. Men tillbaka till militärrådet. Mötena började främst med utdelning av vapen. Ibland tog detta slut. Sedan skisserade Strelkov sin vision av situationen på kartan, satte uppgifter och lyssnade på befälhavarna. Längs vägen gjorde han flegmatiska kommentarer om oundvikligheten av vårt nederlag om Ryssland inte ingrep. Men enligt hans mening hindrade detta inte ytterligare försvar. Sammantaget var mötena extremt pessimistiska med en tung depressiv bakgrund. Oftare än andra rapporterade tsaren efter att ha ändrat sin anropssignal från Konya 31, som bildades av ett efternamn. Han var en av de mest stridsberedda ledarna för gevärsbrigaden. Intrycket var absolut positivt. En liten, blygsam man försvarade envist sin bataljons intressen och tog ödmjukt emot order att delta i de mest hopplösa uppgifter. När jag den 30 juli var tvungen att resa till Ryssland i affärer, var det Saren, tillsammans med Sakharchenko, som jag träffade i schaktärsk. Direkt framför oss fullbordade fienden inringningen. Vi var tvungna att slå igenom med en kamp. Skakade hand med honom och sa Karchenko och hittade inget annat än att säga, vänta. Ses om en vecka. Till vilket saren?" med dömd fatalism, svarade, wow. En vecka. Vi mäter livet här i minuter. Övervinna det destruktiva. Närmare andra hälften av juli, besviken över att slaviansk övergavs och ett antal bosättningar i de PR strövade enskilda enheter av gevärsbrigaden mellan olika formationer. Någon gick till Kodakovsky's Vostok, någon gick till Bessler i Golovka, Genakevo eller Makevka. Därifrån korsade i sin tur också grupper. Även i de PRs MGB accepterades ett betydande antal av de som lämnade slaviansk i tjänst. Till en början hade de ingenstans att bo och jag lät dem sova i inrikesdirektoratets tillfälligt tomma lokaler för tillfället, vilket påverkade ordningen för deras officiella verksamhet. Men under de extrema förhållandena behövde människor helt enkelt överleva. Och generellt sett har antalet flyktingar ökat dramatiskt, särskilt efter att de lämnat den slavisk agglomerationen de fick sällskap av de som flydde från de proryska regionerna i Ukraina, som lämnade sina hem efter sammandrabbningar med de nya myndigheterna i Kiev och deras extremistiska anhängare. Det var väldigt svårt för dem. Graden av kaos i milisen ökade. Antalet miliser som ville slåss vid fronten började minska och föredrar att vara i bakanten. Volontärer som anlände från Ryssland rusade ofta av vägen in i strid, utan tydlig stridskoordination. På grund av bristen på ett fullfjädrat högkvarter reducerades enheternas hanterbarhet till handskrivna anteckningar skrivna av Strelkov och de redan nämnda råden för befälhavare. Det som hände utvecklades mot bakgrund av en gradvis ökning av de ukrainska truppernas stridsberedskap. Om Ukrainas väpnade styrkor, det vill säga den ukrainska armén, med vissa undantag, ofta undvek direkta strider och observerade den kannibalistiska aktiviteten hos de privata armer som bildades av oligarkerna, frivilliga, nationalistiska bataljoner, började situationen efter att ha lämnat slaviansk att förändra. Fienden trodde att han kunde vinna, såg till att den ryska armén inte blandade sig i vad som hände, vilket kraftigt ökade hans aktivitet, relativa koherens, aggressivitet och beredskap för konfrontation. Borodaj och Antjufev, oförmögna att hantera Strelkovs anfall av förtvivlan och melankoli, började bilda ett parallellt kommando och kontrollhögkvarter. Fler och fler enheter, som till och med fick direkta kommandon från Strelkov, vände sig till dem för bekräftelse och mer exakta kommandon. För att på något sätt distrahera sin vän, arrangerade Borodaj till och med ett möte för honom med sin underordnade Miroslava Reginskaja, som är en del av premiärministerns kansli och utsedd som sekreterare åt Sergej Kavtaradze, en assistent för informationsarbete. Men datum till en början kommer inte att gå bra och kommer att åtföljas av personliga missförstånd. Som ett resultat kommer Reginskaja att lämna Donetsk, vilket kommer att öka Strelkovs depression ytterligare. Deras förhållande kommer att återupptas först efter hans avgång från Den PR. Med Strelkovs ankomst till Donetsk förändrades stadens liv dramatiskt. Kriget kom honom nära. Ur ordningssynpunkt har situationen också kraftigt försämrats. Mer än 4 000 människor, som Strelkov tog med sig, inkvarterades i staden, i universitets sovsalar och hotell. Människor rörde sig längs gatorna med vapen. Det var konflikter, skärmytslingar. Befälhavarna för gevärsenheterna under deras högkvarter började beslakta kontor. Kuriri var elegant beläget, hans nya högkvarter var på kontoret för Donetsks guvernör från Ukraina, oligarken Taruta, lägenheter, i en annan lokal oligarks byggnadskomplex. Andra var inte heller långt efter. Ansökningar och anmälningar om beslagtagna fordon och brott mot befolkningen regnade ner över MGB och inrikesministeriet som just höll på att skapas. Ordet skvis har blivit fast etablerat i vardagen. Inrikesministern Oleg Bereza och jag vände mig regelbundet till Strelkov i sådana frågor. Han ledde den största formationen och betraktades som vår jämlika försvarsminister. Därför, för inre stabilitet, var han tvungen att hjälpa till att upprätthålla ordningen. Strelkovs ställning överraskade mig. Beresa och jag passerar genom barriären av sandsäckar in i en smal korridor i SBUS tekniska byggnad. Ett stort kontor med växelskåp, där Strelkov har ett befälhavaråd, ligger till höger längs korridoren. Två rum närmare utgången, till vänster längs korridoren, finns hans personliga kontor. Ordningsmannen vid bordet i mitten av korridoren, till vilken rutschkanan av zinklådor gränsar, erbjuder sig att lämna över vapnen. Jag svarar att det inte finns några vapen. Vapnet ligger i portföljen, men jag ser ingen anledning att lämna den. Vi går in på kontoret till vänster. Skjuters på kartan. Kroppen av kroppen är spänd i ögonen av en fristående glasartad förtvivlan. Han har varit stressad länge. Det väcker medlidande och sympati. Oleg och jag diskuterar situationen på fritiden och säger till varandra att vi inte skulle vilja vara i hans ställe och att vi inte är redo att fördöma avresan från slaviansk. Eftersom spänningen som denna person upplever är enorm. Situationer där en vanlig militär känner sig säker, han, i själva verket en semi-civil entusiast, är skrämmande och utmattande. Strelkov berättar på eget initiativ hur han ser på situationen vid fronten. Läget, måste sägas, ser väldigt dystert ut. Han säger återigen att utan införandet av trupper kommer situationen inte att vara mer än en vecka eller två. Diskuterar lämpligheten av att flytta de styrande organen till Snetsnoj 32. Försvarsminister Igor Strelkov i ett av förtvivlans anfall. Senare, i en av sina första intervjuer efter Donbass, skulle Strelkov själv berätta om sitt försök att lämna Donetsk. Alexander Prokanov. I denna kritiska situation fanns det avsikter att lämna Donetsk också, var krafterna ojämlika igen. Igor Strelkov. De anklagar mig för att jag ville lämna Donetsk. Jag säger det ärligt. Vid något tillfälle slutade jag tro att hjälp från Ryssland överhuvudtaget skulle komma. Jag har bara slutat tro. Och ingen kunde garantera mig det. I det ögonblick när fienden skar vägen mellan Schaktersk och Tores, hade jag en psykologisk kris. Jag började fundera på vad jag skulle göra. Jag tänkte på att flytta högkvarteret till Schaktersk eller Snetsnoj och förbereda evakueringen av Donetsk. För jag förstod, om det inte finns någon hjälp, då måste vi åtminstone rädda människor. Varför säger jag att det var en fraktur? För i det ögonblicket beordrade jag att förbereda högkvarteret för inskränkning, alla anställda att ladda. Folk diskuterade inte mina order för att de trodde på mig. Och jag själv gick till schaktersk framåt. Jag svarade på frågan om det fanns en plan att överlämna Donetsk. Det fanns en plan att inte ge upp Donetsk, men avsikten, som ett alternativ att lämna Donetsk för att dra sig tillbaka och rädda människor, styrkor och medel 33. Som svar föreslår vi att vi diskuterar interna problem. Oleg läser upp information om en rad fakta om Skviesouts och andra brott. Olika befälhavare för Strelkov och honom själv får ständigt order för de så kallade tillfälliga undantagen i frontens intresse. Igor Ivanovic, vår kamp bygger på människor. Vi ska inte förvandlas till marodörer i förhållande till de som stöttar oss. Det är angeläget att bilda interdepartementala patruller, skapa ett gemensamt högkvarter för omedelbar reaktion på brott. Det är nödvändigt att ställa saker och ting i ordning på milisernas bostadssorter och effektivisera deras rörelse runt staden med vapen. Ja, jag håller med om att det är nödvändigt. Men inte nu. Situationen är snurrig. Om folk tar något har de rätt till det. Eftersom de tidigare ägarna förrådde sitt hem genom att fly och kämparna riskerar sina liv. Idag tog de dem, imorgon kommer de att dödas. Och i allmänhet, om jag startar en showdovn, kommer inte mina order att lyssnas på. Ja, och det är omöjligt att klara sig utan rekvisitioner, det finns inte tillräckligt med transporter och folk måste bo någonstans. Faktum är att de bakre enheterna och transportenheterna oftast var inblandade i brotten, av vilka det fanns för många i Strelkovs armé. Igor Sevolodovic gillade följet. Några av hans anställda undersåtar började organisera en jakt på journalister, representanter för utländska beskickningar och andra spioner, på grund av vilka jag regelbundet var tvungen att lösa nya problem. De gjorde det klumpigt, oprofessionellt och meningslöst. Samtidigt organiserade marodörer ett demonstrativt sökande efter marodörer. Situationen gick ofta bortom logik och sunt förnuft. Först kunde jag inte förstå varför ett antal semigangstergrupper och befälhavare som inte ville slåss visade lojalitet mot Strelkov. Sen kom jag på det. Han frågade inte mycket av dem. En prålig hängivenhet i ord, och inte mer. För detta gav han dem ett slags tak. En sådan bild observerades mot bakgrund av den osjälviska och uppoffrande kampen för huvuddelen av vanliga miliser, som utförde sin absolut ointresserade bedrift i frontlinjen. Och förmodligen är det bra att och inte soldaterna och deras befälhavare i frontlinjen visste hur konstigt deras befälhavare och hans nära krets var. Möte för de PRS militära högkvarter, under ledning av premiärminister Alexander Borodej. I närheten finns försvarsminister Igor Jekin och biträdande inrikesminister, chef för oplot dombas rörelsen Alexander Sakharchenko. Strelko var ytterst suggestiv av sitt följe. Den 20 juli tillkännagav han glatt vid ett möte att på tröskeln innan fienden skar vägen till Ryssland hade 147 sårade evakuerats i 145 fordon. När jag frågade var dessa bilar kom ifrån och om förhållandet mellan siffror stör honom, hörde jag inget som svar. Strelkov var allt mindre intresserad av kriget. I min närvaro klandrade han Borodai flera gånger att Alexander Jurjvik en gång hade lovat honom en militärdiktatur. På rimliga svar att nu har situationen förändrats och för att bli en militärdiktator, det är nödvändigt att säkerställa åtminstone en viss stabilitet och åtminstone återkomsten av de övergivna territorierna, reagerade militärdiktatorn mycket smärtsamt. I denna mening är ett av telefonsamtalen mellan Andrei Purgin och Denis Pusilin som avlyssnas och publicerades av SBU på den tiden vägledande där den dåvarande förste vicepremiärministern ganska kortfattat karakteriserade situationen. Pusilin, har du redan pratat med Strelok? Purgin, ja, bara lite. Tja, ja, lite varje dag. Pusilin, hitta förståelse, eller hur? Purgin, nej, för att vara ärlig. Ja, han är lite som. Obscen, överste. Låt oss vara ärliga. Människorna som följde med honom är av dålig kvalitet. Hans idéer om kriget i staden, är ett konglomerat av en och en halv miljon människor. När han kallar borgmästaren i staden för en kraftmätning och säger, låt oss stoppa kollektivtrafiken och spränga nio våningar höga byggnader på utkanten av staden. Han då stabiliserade fullständigt och störde alla butikskedjors arbete. Det är det vi går in i hungersnöden, för vi kunde inte övertyga Strelkov att släppa igenom åtminstone något. Han släpper inte igenom kol, våra gruvor stannar. Han slåss. Obsent, bra, men, du vet, fienderna kommer att dö mycket mindre än civilbefolkningen, som han befriar. Alexander Borodaj dikterar texten i ett officiellt dokument till Igor Strelkov. Pusilin, jag förstår. Purgin, han gör absolut inte sin egen grej. Sitter där i tio timmar och tar några idioter i väntrummet. Förstår inte riktigt vad. Han ber mig om några banker. Jag frågar honom, hör du, du kanske börjar slåss. Varför behöver du ha att göra med banker? Varför behöver du reda ut vissa företagskonflikter? Pusilin, ja, ja. Purgin, du kallar dina pojkar till ordning så att de inte lider av skräp. Hela staden klämmer ut, du vet. Packar, skaft. De kommer, de behöver inga papper, de är från slaviansk. De rånar bara staden. Jag försöker säga till honom, låt oss göra det här. Varför behöver du dessa insättare? 200 personer om dagen lyssnar du. Varför behöver du det? Det faktum att han är en begåvad befälhavare, mm. han kommer att förstöra en stad med en miljon människor för att döda tiotusen ukrainare är tre fyra. En nära cirkel bildades kring Strelkov, som han var mycket beroende av. Han försökte till och med bli av med några av dem, men eftersom han var extremt girig på smicker hamnade han i doxologins fälla. Hans ställföreträdare för logistik, Victoria Krivonosova, var särskilt ljus i denna mening. Strelkov hade till och med ett något förvärrat förhållande på grund av henne med en annan ställföreträdare, Sergej Kmury, som på grundval av komprometterande material, de handlingar som han enligt honom rapporterade till Strelkov, insisterade på arrestering anklagad för ekonomisk och materiell orenhet. Strelkov försökte göra detta, men vika-vika från tröskeln började svära personlig lojalitet och beundran för försvarsministerns storhet, som helt stängde alla anspråk mot sig själv. Ring vika-vika till mig. Ja, Igor Ivanovic. Vika-vika rullar in på kontoret. Igor Ivanovic. Vad trött jag är på dem. De är alla bara idioter. Varför finns det inte åtminstone någon annan åtminstone lite som du? eller fega, eller chatta, eller stjäla och klämma. Om det inte vore för dig hade jag inte trott att det fanns hedersofficerare kvar. Varför matchar de inte dig? Jag är så tacksam mot ödet för att jag träffade dig. Nu vet jag vad jag är redo att ge mitt liv för. Tro mig, du har ingen mer hängiven person. Nåväl, okej. Okay. Ordna saker där, gå. Berättelsen om vika-vika kommer att fortsätta. När beslutet slutligen mognar i augusti att Strelkov inte längre kan leda trupperna och han kommer att skickas till Ryssland, är det kvarhållandet av Vicky Vicky som kommer att bli den katalysator som allvarligt kommer att förvärra hans relationer med hela ledningen för de PR och Alexander Borodej. Efter att ha förlorat sin främsta smickerare kommer Strelkov att falla i vanvett och börja kräva hennes frigivning och hotar att han annars inte kommer att lämna republiken. Naturligtvis kommer han inte att kunna uppnå sitt mål, men detta kommer att svämma över bägaren av hans klagomål mot världen. Under tiden var vi tvungna att etablera kontakter med befäl på mellannivå och tillsammans med dem gradvis börja återställa ordningen. Strelkovs recension Vi ser alla på Napoleons. Det finns miljontals tvåbenta varelser. Vi har bara ett verktyg. Vi känner oss vilda och roliga. 35. När jag tittade på Strelkov försökte jag själv bestämma essensen av hans inre värld, som så påverkar hans handlingar. Denna förståelse var viktig för den praktiska analysen av potentialen och prognosen för ytterligare åtgärder, som mycket berodde på i det ögonblicket. Personligen försökte jag under en lång tid, under sådana omständigheter, klassificera människor enligt metoden från den ryske praktiserande psykologen Viktor Ponomarenko. Bekvämt och praktiskt för en icke-specialist, 7 radikaler 3.6, den så kallade metoden för visuell karaktärsigenkänning och beteendekontroll. Dess väsen reduceras till härledningen på grundval av analysen av karaktärens huvudsakliga egenskaper och egenskaper, radikaler, som i sin interaktion bildar en individuell profil. Ponomarenko pekade ut dessa egenskaper i analogi med terminologin för psykiatriska sjukdomar, som kännetecknar egenskaper före patologiska exacerbationer, eftersom psykisk sjukdom inte skapar någon ny, utan bara ändrar den tidigare karaktären som är inneboende i en person när han fortfarande var frisk. De sju huvudradikalerna är hysteroid, epileptoid, paranoid, emotionell, schizoid, hypertymisk och orolig. Suffixet ”id” i dessa fall, översatt från grekiska, betyder likhet. Ytterligare slutsatser drogs på grundval av denna specialists arbete. Och dessa slutsatser om Strelkov var pessimistiska. Strelkovs personliga grundradikal var en blandning av paranoida och schizoida typer som de viktigaste, plus hysteroid som ytterligare en. Som ni vet kännetecknas paranoider på ett strikt definierat sätt. Baserat på de allmänna egenskaperna hos en sådan radikal har dess bärare ofta ljusa ledaregenskaper. Han föredrar klassiskt framför alla stilar. Det främsta skälet är att den klassiska stilen återspeglar den ovillkorliga prioriteringen av offentliga mål och värderingar framför individuella. Det symboliserar samhällets självsäkra, konsoliderade styrka och följaktligen beredskapen att känna dess intressen men bara i förståelsen för de mest studerade. Han är en hårt arbetande som älskar sitt jobb. Därför bär allt som omger honom prägeln av huvudaktiviteten, målet han har valt. Den paranoid arbetar vad han än är. I Strelkov. En paranoid tendens i karaktären är målmedvetenhet, uthållighet, självförtroende, hög effektivitet, uthållighet i att övervinna hinder, ledarskap det vill säga ett objektivt behov av hjälpare, på grund av idernas omfattning. Däremot den berömda paranoida envisheten, förtroendet för sin egen och bara sin egen. Att ha rätt förvandlas till envishet, ovilja och oförmåga att höra din motståndare, att uppfatta en annan, ofta mer rationell synvinkel. I centrum för världsbilden och målsättningen ligger den omtänksamma uppfostran av ens egocentrism. Det finns ett spännande ego och en obetydlig, ofullkomlig, ond värld som kräver brådskande förändringar enligt dess regler. Utan att lägga andras idéer i ett öre, lägger paranoider största vikt vid sina egna, om en stulna från andra. Ensidigheten i uppfattningen av världen är den andra sidan av denna egenskap. Ensidighet och enkelhet. Eftersom det är omöjligt att fånga massornas medvetande med en idom utan att förenkla den till en slogan som är förståelig för alla och alla. Och förenklingen av idéer förvränger deras sanna, ursprungliga betydelse. Det paranoida är faktiskt ganska primitivt. Paranoia hängivenhet till en idom är en konsekvens av den ångest som finns i nervsystemet och är produkten av organiska förändringar som försvagar det. Den vanliga paranoiden är rädd för att avvika från den valda vägen, hålla fast vid idén, som en ledstång. Samtidigt behandlar människor, trots all retorik, andra bara som bränsle för att tillfredsställa ambitioner. Här var det viktigt för mig att ta hänsyn till särdragen i kommunikation med denna kategori. Generellt sett är ett grovt kommunikationsfel i förhållande till en paranoid person ett försök att övertyga honom med sina egna argument. Eventuella argument och övertygelser för paranoida har ingen vikt. Men ett antal ytterligare funktioner skilde fortfarande Strelkov från den klassiska, rena paranoida. Andra lades till hans ursprungliga patologi. Och här dök nästa, också mycket viktiga radikale Strelkov upp, som tillsammans formade hans personlighet. Detta är schizoid. Med hänsyn till det faktum att det finns sakliga och biografiska skäl att tro att schizofreni inte är en gränslinje, utan ett helt patologiskt tillstånd hos Igor Sevolodovic, kan betydelsen av detta symptom knappast överskattas. Det var han som bildade den smärtsamt icke-linjära patinan av sina handlingar. Schizoider skiljer sig från alla andra, icke-schizoider, människor med ortodoxt tänkande, genom att deras uppfattningar om föremålen i världen runt om bildas på grundval av inte bara huvudnivån utan också den andra, tredje och tionivån kvaliteter. Schizoider skapar lätt koncept även på basis av fiktiva, förmodade egenskaper, ibland ignorerar de uppenbara, verkliga. Och fenomenens huvudsakliga och obetydliga och verkliga och illusoriska egenskaper kan med lika stor sannolikhet ta platsen för de huvudsakliga fundamentalt viktiga i schizoidens sinne. Schizoiden har flera begrepp av lika värde för varje ämne. Det specifika med kommunikation med denna typ är rekommendationer för att upprätta formellt vänskapliga relationer med dem, hålla sig på avstånd, utan att i onödan försöka tränga in i det mörka djupet av denna speciella skäl. För det andra, var beredd på bristen på resultat av en normal adekvat reaktion på argument och rimlig argumentation. För det tredje, i fall av närmande till patienten, förvänta dig negativa konsekvenser av detta. Denna egenskap, liksom paranoia, bildar en brist på färdigheter att vara tacksam med ett slingrande system av självrättfärdiganden i detta avseende. Till exempel kände Alexander Borodaj, som hade försett Strelkov med pengar hela sitt liv, hjälpt sin familj efter att ha ordnat ett högt betalt jobb efter en skamlig uppsägning, flyttat först till Krim och sedan till Donbass. Jo, nästa radikal som hjälpte Strelkov så lätt att acceptera världslig ära är Hysteri. Denna trend var att skapa och presentera för allmänheten en modell av världen, där den centrala platsen upptas av ens eget jag. Men till skillnad från Paranoia, är det viktiga här inte erkännandet av den superide som främjas av honom, utan bara en bedömning av sig själv. Således drev två egenskaper på en gång Strelkov så starkt till törsten efter berömmelse. Och i framtiden kommer vi att se att ett av Strelkovs huvudanspråk mot de ryska myndigheterna kommer att vara att han har begränsad tillgång till media, där han å ena sidan skulle kunna belysa den tacksamma mänskligheten med sanningens ljus som bara är känd för honom ensam, trots att Strelkov i den röstade aldrig haft något självständigt men å andra sidan att få välförtjänta lagrar. Och om schizoiditet tvingade Strelkov att skriva tråkiga och banala sagor, 3.7 var det hysterin som formade hans förkärlek för återskapande. För, till skillnad från många av dem som löser historiska, kulturella och andra sociala problem genom återskapande, var Strelkov förtjust i detta enbart i syfte att se vacker och högtidlig ut i vissa outfits och motsvarande atmosfär. Och när en sådan möjlighet gavs av hans korta vistelse i Donbass glömdes återuppförandet. Hysteri bygger på ett svagt nervsystem. Inom neurofysiologi bedöms nervsystemets styrka snedsträck svaghet vanligtvis av dess förmåga eller oförmåga att motstå excitationsprocessen under lång tid. Ett av de ledande interna tillstånden för hysteroidradikalen är således nervsystemets oförmåga att motstå excitation under en relativt lång tid. På beteendenivån innebär detta intermittent, instabil prestanda, ökad utmattning av energipotentialen. Det var dessa egenskaper som inte tillät Strelkov att uthärda det slaviska sittandet under lång tid. Sedan intensiteten i Donetskosäkerheten och av händelserna tidigare, för att säkerställa systematiska åtgärder på krim och tålamod när man fattar ett beslut om att in i slaviansk. Hysteroider, med sin djupa egoism, egocentrism, är människor viktiga bara som en publik som lyssnar och beundrar dem. De är inte benägna att förstå någon, de sympatiserar inte med någon, de kan bara imitera samtalspartners psykologiska tillstånd som en spegelreflektion, och inte mer. Förekomsten av en hysterisk tendens påverkar alltid objektets inställning till resultaten av sina egna ansträngningar, det tenderar att överdriva framgångar och ignorera misslyckanden. Å ena sidan, tron på ens ofelbarhet, på ledstjärnan, hjälper verkligen att övervinna svårigheter, å andra sidan ger den självförtroende och begraver slutligen behovet av andra människors råd, att arbeta med misstag och erkänna dem. Därför bildades vissa övergående tvivel om sig själv älskade ibland av Strelkov endast av en schizoid radikal. I objektets karaktär fanns en uppenbar egocentrism, en önskan att få en hög bedömning av sina förtjänster, med en tendens att tillskriva sig själv kollektivets förtjänster. Tankar om deras egen exklusivitet, ett speciellt uppdrag och sociohistorisk betydelse kommer alltid till huvudet hos sådana typer. Ambitionerna och viljan att växa i karriären förvärras. Alla dessa personliga egenskaper hos den individuella psykologiska profilen var stelbent cementerade hos personen som var inblandad med en tydlig disocial personlighetsstörning eller sociopati. Modern psykiatrisk vetenskap definierar sociopati som en grov diskrepans mellan beteende och rådande sociala normer, kännetecknad av följande egenskaper. Tre eller fler kriterier är tillräckliga för en diagnos av en psykiater. A. Likgiltighet för andras känslor. B. En oförskämd och ihärdig attityd av ansvarslöshet och ignorering av sociala regler och plikter. Se oförmåga att upprätthålla relationer i avsaknad av svårigheter i deras bildande. De en extremt låg förmåga att motstå frustration samt en låg tröskel för utsläpp av aggression, inklusive våld. E. Oförmåga att uppleva skuld och dra nytta av livserfarenhet, särskilt straff. F en uttalad tendens att skylla på andra eller lägga fram rimliga förklaringar till deras beteende, vilket leder till konflikt med samhället. Som ett ytterligare symptom kan konstant irritabilitet uppstå. I barndomen och tonåren kan en beteendestörning fungera som en bekräftelse på diagnosen, som, enligt folk som känner Strelkov nära, ägde rum. I internationell medicinsk praxis, Utöver de allmänna kriterierna för en personlighetsstörning måste tre eller fler av följande punkter finnas. 1. Underlåtenhet att följa sociala normer, respektera lagarna. 2. Hyckleri, manifesterat i att ofta ljuga, använda pseudonymer eller lura andra för att få fördelar. 3. Impulsivitet. 4. Irritabilitet och aggressivitet. 5. Riskerhet utan hänsyn till säkerhet för sig själv och andra. 6. Konsekvent ansvarslöshet, manifesterad i den upprepade oförmågan att upprätthålla ett visst arbetssätt eller uppfylla ekonomiska förpliktelser. 7. Brist på ånger, manifesterad som rationalisering eller likgiltighet för att skada andra, misshandla andra eller skäla från andra 38. En tillräcklig uppsättning av dessa tecken i strelkov diagnostiserades otvetydigt genom observationer. I allmänhet var detta en av de nästan klassiska typerna av en invånare i en storstad från en intelligent familj, svag och osäll i barndomen, som levde i en illusorisk värld uppfunnen av honom, och samlade i många år förbittring mot de som skadade honom och skjuter upp hem tills ett lämpligt tillfälle med orden, jag ska visa dig. Du känner mig fortfarande, en sluten drömmare och känslomässigt defekt typ. Hela sitt liv försöker gå utöver sin matthet, hoppa över huvudet av de ursprungliga standard-personliga egenskaper under påverkan av smärtsamma egenskaper. Det fanns indikationer på att Strelkov led av allvarliga psykiska trauman som barn. Som ett resultat höjde människan sina patologier till kategorin individualitet. Alltså, i slutändan hade vi en klient som var oförmögen till kritisk introspektion, hypertrofiering av sitt eget syfte och uppdrag, men oförmögen att uthärda långvarig psykologisk stress, buren av självpresentation och uppfatta världen omkring honom som en plats för konstant konflikt mellan honom och det etablerade systemet. Allt detta måste tas i beaktande när man organiserar interaktionen med Strelkov. Leonid Baranov, Chef för de PR specialkommitté. Juni 2014. Jag bestämmer skott. Personalmiljö. Vid bildandet av avdelningen, som i allmänhet överallt, är nyckelfrågan personalarbete. Men från vem ska man rekrytera anställda? När jag kom till de PR hade alla mina barndomsdrömmar om att leka scouter, om statens säkerhet att delta i förverkligandet av deras ideal och komplex, alla filmer jag sett om mystiska spioner och teboné identifikation redan förverkligats. Någonstans skapades NKVD, specialavdelningar, militär underrättelsetjänst, specialunderrättelsetjänst, militär kontraspionage, icke-militär kontraspionage och annan kontraspionage krönade denna frenesi av skrämmande tecken, löst relaterade till innehållet, Specialkommitten under ledning av den lokala aktivisten Leonid Baranov. Omedelbart efter min ankomst ringde Borodai till Alexander Sakharchenko och Leonid Baranov. Sakharchenko, tillsammans med Oplot, underordnade han inrikesministeriet och direkt till Bresa, samtidigt som han förde Oplot till sin personliga reserv. Från den tiden fram till hans utnämning till premiärminister var Alexander Sakharchenko den PRS vice inrikesminister och Oplot listades som grunden för de interna trupperna. På förslag av Oleg Bresa av ministerkabinettet tilldelades Alexander Sakharchenko rangen major. Jag tog kommandot över specialkommitten. Det var lite förnuft från denna enhet, eftersom killarna huvudsakligen var engagerade i polis och befälhavare. I Makivka var ett slags isoleringsavdelning utrustad, kränkare placerades där, de upprätthöll ordningen och ibland mardrömmar fienden. Faktum är att bra och för det mesta naiva killar, som var upphängda med skrämmande tecken, gjorde vad som helst, men inte det traditionella arbetet med statens säkerhet. Den revolutionära elden lockade en mängd nattfjärilar. I bästa fall fångade de knarklangare eller om de trodde att de var, i värsta fall. Det fanns värre. Jag tog dem alla ut ur staten och utsåg en omcertifiering. Det fanns också sådana som nästa Batya, det fanns fler Batya i Donetsk än på akutmottagningen på Krasnodars mödravårdssjukhus. Medan jag sorterade i spillrorna av lokal underrättelsetjänst och kontraspionage, stötte jag på en grupp miliser på omkring 100 personer, som var stationerade i området nära flygplatsen, bestod huvudsakligen av ryska volontärer. Deras befälhavare, som presenterade sig som Batya, förklarade strängt att de var statliga säkerhetsstyrkor. Då krävde jag, inte särskilt ceremoniellt, en objektiv granskning av personalen, samt en rapport om deltagande i händelser och fientligheter, en bedömning av operationsläget och förslag till stridsanvändning. Som ett resultat erkände den generade Batya att de inte hade kämpat någonstans, utan höll ihop, eftersom de från barndomen oförklarligt drogs till det magiska ordet statssäkerhet. Människor i MGBS intresse var helt värdelösa. Och det var inte det sämsta alternativet av dem man stötte på. Den ursprungliga ryggraden i MGB i de PR bestod av anställda i Specialkommitten och veteraner från SBU, SVRU 39, som lämnade långt innan händelserna började. Det fanns helt enkelt inga andra. Det var senare, som insåg att situationen med de PR var under lång tid, som ukrainska specialtjänster nådde ut. Jag var tvungen att leta efter arbetare överallt, ibland bara utse ett eller två separata områden, göra seriösa kompromisser och hålla i minnet behovet av snabba ersättningar på kort sikt. En del, uppenbarligen olämpliga, fick jag behålla en kort period, så att det fanns någon att utföra elementära uppgifter. Arbetet måste startas från julen och redan längs vägen för att genomföra ständigt urval och rengöring. Bedömningen av situationen dikterade tydliga prioriteringar för avdelningens konstruktion och nuvarande verksamhet. Det var nödvändigt att rekrytera det minimum som krävdes i form av kvantitet och kvalitet på anställda. Lös samtidigt försiktigt upp och sprid det helt olämpliga till andra avdelningar. Därefter utveckla den nödvändiga materiella basen, omstrukturera och organisera arbetet från hjulen i prioriterade områden, som var militär och territoriell kontraintelligens, deltagande i kampen mot plundring, illegala formationer, motverka sabotage, spaning och terroristaktiviteter, underrättelsetjänst, skydd av hemligheter. Resten av anvisningarna började jag ge redan under uppbyggnaden av avdelningen. Ur teknisk synvinkel var det uppenbart för mig hur dessa frågor löses. Hela statens faktiska sociala liv är uppdelat i block bestående av linjer och objekt. Linjerna är sfärer ideologi, ekonomi, kultur, religion, kriminalitet, korruption och så vidare. Objekt är specifika institutioner. Företag, statliga departement, statliga organ, politiska och offentliga organisationer, militära organ och formationer etc. Under samhällets struktur bildas en statlig säkerhetsstruktur vars anställda tilldelas linjer och föremål. Detta överlagras på regim och operativt arbete för att skydda statshemligheter, underrättelsesystemet, kontraspionage och kampen mot terrorism. Nästa, införandet av former, metoder, standarder, verktyg, materialbaser och praxis. Varje riktning krävde noggranna och icke-standardiserade lösningar. Till exempel, hösten 2014, anställdes en pensionerad veteran inom militär kontraspionage i en högre officersgrad som en av mina supplanter. Bakom honom låg en lång och rik yrkeserfarenhet. Naturligtvis, med hänsyn till erfarenheten och situationen, bestämde jag bildandet av en fullfjädrad struktur för militär kontraspionage som huvudprioritet för hans officiella verksamhet. Under krigsförhållanden är systemet med säkerhetsorgan i trupperna ett av de viktigaste instrumenten för att skydda staten. Dess betydelse kan inte överskattas, detta är filtreringsarbete i förhållande till fångar på båda sidor och skyddet av militära hemligheter, sökandet efter fiendens agenter i armemiljön och motverkande av fiendens aktivitet och kampen mot plundring, illegala beväpnade grupper, olika övergrepp, kränkningar och brott inom Försvarsmakten. Men till skillnad från andra verksamhetsområden hade jag vid den tiden inte en enda, vare sig tidigare eller nuvarande, anställd vid den lokala militära kontraspionartjänsten, varken en veteran eller en ungdomsopera utan erfarenhet. De flydde alla och hade ingen brådska återvända. Först försökte jag bland miliserna välja ut flera aktiva och företagsamma entusiaster med erfarenhet av brottsbekämpande strukturer som åtnjuter auktoritet inom milisen. Men utan specifik teoretisk kunskap, förståelse för de grundläggande grunderna för arbetet, brist på övning i aktivitet, vände dessa killar, olämpligt med de betydande krafter som tjänsten tillhandahöll, på grundval av rykten, skvaller, personliga gillande och ogillar, arbetet till fullständig profanering. Min nya ställföreträdare hade sitt eget ursprungliga koncept för officiell verksamhet, vars effektivitet han var säker på. Han erbjöd var och en av befälhavarna för de största enheterna att tilldela två kämpar, i vilka han inte hade några tvivel, och skicka dem att tjäna EMGB. Dessa militärer tilldelades sina tidigare enheter och organiserade under ledning av en erfaren chef kontraspionage stöd för sina tidigare enheter. Detta, enligt hans åsikt, tog bort befälhavarens försiktighet och misstro, gjorde det möjligt att i ett första skede lansera en tjänst som kunde omvandlas i framtiden. En intressant och till synes lovande i dem visade sig vara fullständigt nonsens. Befälhavarna ville antingen helt enkelt inte peka ut sina egna, undvek detta under alla möjliga ursäkter, eller pekade ut de mest betrodda, som Alexander Kodakovsky gjorde, och de fick bara en ytterligare status under MGBS beskydd. Men i själva verket de var underordnade endast en befälhavare och utförde uteslutande hans order och döljde verkliga processer för MGB. Eller, för att komma av och sabotera, pekade de ut helt olämpliga karaktärer. Vid den tiden hade alla större enheter skaffat sina egna operativa strukturer, kallade specialavdelningar, kontraspionage och så vidare och såg ingen anledning att avslöja sina hemligheter för den avdelning jag var ansvarig för. Som ett resultat, två månader senare, berättade ställföreträdaren, som böjde sitt gråhåriga huvud, ärligt att han hade misslyckats i arbetet med militär kontraspionage. Jag kunde inte hitta intelligenta människor, flera statister, som jag själv utsåg till denna riktning, var inte kapabla till professionell verksamhet och dess koncept visade sig vara en fiktion. Sedan tog jag på mig det här problemet. Han övertygade en av de energiska tidigare högre officerarna från SBUS militära kontraspionage, som före kriget säkerställde säkerheten för ett av de stora lokala företagen och under majdan åkte till Krim. Att träda in i tjänsten och ta positionen som biträdande chef av MGBS militära kontraspionageenhet i den vakanta tjänsten som chef. Tillsammans med honom valde vi sedan ut personer med betydande erfarenhet inom den organisatoriska och underrättelseoperativa polisen eller militärtjänsten och på tre veckor lanserade vi detta viktiga område och utökade dess materiella och reglerande bas. Naturligtvis började några av rekryterna att sortera ut nästan omedelbart, men huvudryggraden visade sig vara ganska effektiv och tack vare energin och initiativet från den nya chefen, som kände till de lokala detaljerna väl, organiserade sig snabbt i ett enda system. Därmed var även detta problem löst. Här är vad som är viktigt här. Man kan prata hur mycket man vill om hur det borde vara i teorin. Praxis är alltid annorlunda. Och det är bättre att starta en ofullkomlig process, korrigera den i rörelse, än att stagnera värdelöst, argumentera om hur det borde vara, medan du inte gör någonting. Oavsett hur mycket du multiplicerar med noll så hamnar du på det. För det svåraste är alltid början, när det inte finns något och du behöver utföra en svår alkemisk procedur, att göra något av ingenting. Frågan om att förbättra detta något är redan en fråga om teknik. Som det visade sig, de som kan skapa från ingenting, om en ofullkomligt, på måfå, med misstag, men skapar. Några få, de som sedan kan rätta, rätta, kritisera och använda det som skapats mörker. De första försöken att rekrytera SBU-anställda med en antik attityd och det fanns sådana, för att arbeta EMGB i de PR visade sig vara absolut misslyckade. Och detta trots att i början av de revolutionära händelserna bidrog några av dem aktivt till detta. Jag lyckades hitta en av de ställföreträdande cheferna för Donets skavdelningen vid SBU på Krim, som tidigare hade uppträtt ganska proryskt. Jag föreslog att han skulle komma till Donetsk för ett samtal. Han gick med på det, men alla försök att övertyga honom om att delta i skapandet av ministeriet för statlig säkerhet i Don PR misslyckades. Mannen åkte till Krim. Kontakt upprätthölls endast med en liten grupp av hans underordnade som bestämde sig för att hjälpa, men inte lyser i staten. Först i slutet av september inser de den nya verkligheten och är legaliserade i reguljär tjänst. Intyg från ministern för statssäkerhet i den PR. Som ett resultat hamnade jag i en rolig situation. Jag hade ett dekret om skapandet av MGB och ett stort antal entusiaster som ville tjäna, men som absolut inte uppfyllde kriterierna för min avdelning. Till en början fanns det nästan inga personer med lämplig utbildning. Men trots allt, inom vårt verksamhetsområde, räcker inte en önskan och beredskap. Specialtjänsten förutsätter en viss algoritm av åtgärder, färdigheter, kunskaper, verktyg och utbildning. Matbasa Till en början hade jag ingen infrastruktur och nödvändiga medel. SBUs officiella transport togs antingen ut eller plundrades. Vapnen demonterades av milisenheter. Byggnaderna är upptagna av strelkov och vostok, som inte vill lämna dem. Operativa register och personliga filer för anställda tas ut eller döljs. Specialutrustning saknades också. Det fanns inte ens ett regelverk. Allt som behövdes måste återskapas. På natten skrev jag beställningar, den första minimistandarden, och på dagarna jobbade jag med människor. I framtiden kommer jag att involvera flera lokala veteraner i att skriva installationshandlingarna. Jag hade en flash-drive med mig med material som fanns kvar från händelserna på Krim innan jag gick med i Ryssland. Det är här de kommer väl till pass. Jag tog till en början bemanningstabellen som vi utvecklade för Krims säkerhetstjänst som grund för personalen på de PRMGB. Den första layouten av identiteten var därifrån. Oleg Nikolaevic. Certifikaten borde vara klara i morgon. Och inga plastlaminerade kort. Certifikat måste vara en bok. Andri Juryvik. I morgon kommer det inte att fungera. Tryckeriet där vi planerade att trycka dem. I allmänhet är det nära järnvägsstationen. Igår, när det gjordes ett försök att bryta igenom Ukropov-tankarna, träffade ett granat tryckeriet. Ägaren lämnade stad idag. Okej, okay, leta efter ett nytt tryckeri. Jag utser den pedantiske lokala administratören Ole Kazak till chef för personalavdelningen. Det finns ingen annan alls. I framtiden kommer jag att göra honom till min ställföreträdare för personalen. Han kommer att dödas på gården till sitt hus efter att jag har sagt upp mina befogenheter. Under tiden försöker jag skapa MGB ur ingenting. Vi installerar och fångar den tidigare officiella transporten av SBU runt staden. Vi identifierar platser för förvarning av dokument och specialutrustning som anställda inte hann ta med till Mariupol. Vi letar efter, beslaktar och balanserar vapen. Gradvis bildas MGB. I slutet av september kommer jag att kunna genomföra den första certifieringen i lokalerna, som från och med nu kommer att bli Donetsk specialtjänst. Omsmidning. Med tiden började aktiva anställda vid SBU och andra ukrainska specialtjänster ta kontakt. Det var en mycket känslig och noggrann process. Å ena sidan var vi ständigt rädda för setups och provokationer. Å andra sidan var den ukrainska specialtjänsten sådans orienterad och misskrediterad inuti att det var möjligt att förstå potentiella flyktingar. De flesta av dem var invånare i Donetsk och uppfattades av besökare från Kiev och de västra regionerna som förrädare. Deras inställning var misstänksam och förödmjukande. Som ett resultat bevisade någon sin lojalitet med sadistisk kompradoriver, men många rusade till sitt hemland Donetsk. Sedan utvecklades en uppsättning åtgärder, efter att ha genomförts, vilket den anställde inte längre hade en väg tillbaka. Varje övergång till vår sida hade en trippel effekt. Först skaffade vi professionell personal. För det andra kom avhopparen med hela samlingen av officiell information. Och för det tredje, varje gång genomfördes interna kontroller vid sådana övergångar i SBU, ibland inleddes brottmål, ledare och team togs bort från sina uppgifter, vilket förlamade arbetet i hela sektorer av de ukrainska specialtjänsterna. Detta tillvägagångssätt gav uppenbara positiva resultat. Samtidigt inrättades en kurator och en provanställning för de överlåtna arbetstagarna. Det var ständiga kontroller. Människor bevisade sin hängivenhet genom handling. De säger att det finns en gammal kinesisk liknelse. För länge sedan ansåg kejsaren kandidater till en viktig statlig position. Som ett resultat återstod två utmanare. Hans vises råd diskuterade var och en och vägde deras personliga egenskaper. Och så reste sig en och sa. Detta kan inte tilldelas. Varför? Han är en tjuv. För fem år sedan stal han och greps. Efter det avsattes han i skam från alla positioner. Ja, ropade de vise männen unisont. Detta är sant. Du kan inte utse en tjuv. Kejsaren tänkte ett ögonblick och sa vad han menade. Nominera den här, sa han och pekade på tjuven tidigare. Och stor. Rådgivarna vädjade. Lys upp oss med din visdomsljus. Berätta för oss obetydliga. Varför utsåg ni en brottsling? Mycket bra, sade kejsaren. Faktum är att den här tjuven, som blev avslöjad, verkligen störtades. Och under dessa år såg alla honom och kom ihåg hans dåliga rykte. Hans omsorg var speciell. Trots detta växte han successivt igen i karriären och kunde till och med kvalificera sig för den nuvarande utnämningen. Om han försökte stjäla igen skulle han fångas. Men han försökte inte. Så han kunde dra alla slutsatser från sitt förseelse. Det vill säga vi vet gränserna för hans fall, vi vet att han kan dra slutsatser av detta och inte upprepa misstagen. Vi såg hans uthållighet och de bästa egenskaperna han visade för att höja sig igen. Och vi vet bara bra saker om den andra kandidaten och inget dåligt, trots att han, precis som alla andra, har dåliga saker. Så vi vet ingenting om honom. Så självklart utser jag den första. Påfyllning av Abwer. I ett av de privata samtalen sa Strelkov till mig att han behövde fatta ett beslut om Abder. Sergi Strelik 40, som kom till slaviansk med Strelkov från Krim, var vid den tiden en mediefigur och ansågs vara Strelkovs högra hand. I det första skedet var det så, men sedan började Kmury trycka tillbaka honom. Detta underlättades av det faktum att Abder efter nyheterna från Vinitsa om förföljelsen av deras släktingar av högersektorer, blev berusad kraftigt och gjorde ett misstag, lämnade den nära kretsen av personalmiljön och ständigt nedlåtande Strelkov. Under samtalet lämnade Strelkov och Antiufev för en kort stund. När han kom tillbaka sa Antiufev att Strelkov hade bett Abver att städa upp. Det kan vara ukrainska sabotörer eller kurtosning under internering. Det fanns skäl för kvarhållandet, eftersom, enligt tillgängligt material, flera abberkrigare krigare var inblandade i Skvisouts. Han var rädd för att göra detta med sina förbands styrkor, eftersom han var rädd för informationsläckage. Strelkov kom också tillbaka lite senare. Jag uttryckte åsikten att rensningen av Abver är olämplig. För det första kommer det att orsaka negativ resonans i milisen. För det andra har Abwer någon form av personalstruktur. Abwer ansågs vara chef för Strelkovs militära kontraspionage. Jag tyckte faktiskt att sådana beslut i princip var oacceptabla och omoraliska. I detta avseende erbjöd jag mig att överföra Abwer och dess ekonomi till mig. Strelkov gick med på det, men under garantin att Abwer inte skulle engagera sig i någon militär kontraspionage skulle han inte övervaka och interagera med trupperna. Frågan uppstod, vad ska man göra med det? Varje kontraspionage i ett krig är lite militär. Riktningarna för kampen mot brottslighet kommer också att korsa milisen. Å andra sidan, med hänsyn till det rudimentära tillståndet för ministeriet för statlig säkerhet i PR, kan den placeras vad som helst och sedan, för att växla det till en diametralt motsatt riktning, utsågs en sektor av ekonomin till den. Det var han, hur löjligt det än kan verka för normala förhållanden, på den tiden var det mest sekundära. Därmed skaffade jag också en Abver-avskyldhet. Han var väldigt mångsidig. Anställda vid SBU, ukrainsk polis, flera ryska volontärer, lokala miliser. Det var tydligt att de behövde smältas och som ett resultat borde bokstavligen några få personer lämnas, men detta borde göras i etapper. Naturligtvis försökte några av dem implementera gamla vanor under nya förhållanden. Jag beordrade flera mottagare att arresteras direkt vid kontorsmöten för att visualisera bilden av eventuella problem förresten. Dessutom bjöd jag in lokala entusiaster, huvudsakligen bestående av tidigare pensionerade veteraner från Ukrainas inrikesministerium. I början av de revolutionära händelserna förenades Stim Union av Donbas veterans Berkut. Några av de tidigare höga tjänstemännen vid avdelningen för kontroll av organiserad brottslighet skapade sin egen underrättelsetjänst på frivillig basis. Jag försökte också använda några personer därifrån i MGB. Jag talade också på en lokal tv-kanal och krävde att ukrainska underrättelsetjänstemän skulle komma för att registrera sig hos MGB. Ingen svarade. När jag den 24 juli inrikesdirektoratets församlingsbyggnad läste upp order 1 för personal om rekrytering av de första 43 anställda, skriven kvällen innan av mig, eftersom det ännu inte fanns några personalavdelningar, sa till dem och flera närvarande kandidater, nu är en svår tid. Alla som kan hjälpa sitt folk. Men när det går över kommer de flesta av de närvarande här inte att tjänstgöra i statens säkerhet. Och så blev det. Sådan är mönstret för sådana processer. Problem i början. Under den period då jag försökte lösa åtminstone några problem för den skapade avdelningen genom mina förbindelser i Ryssland, övervakades mitt ministerium av Vladimir Jurivik antiufev med sin karaktäristiska energi under augusti 2014, som enligt ministerkabinettets dekret, hade rätten att kontrollera MGB, men inte att förvalta den. Eftersom avdelningen var underställd premiärministern, som vid den tiden hade posten som förste vice premiärminister i de PR för brottsbekämpande myndigheter. Han fattade flera nödvändiga beslut, först och främst och gick med på abvers förslag om att vidarebosätta familjerna till flyktinganställda från slaviansk och andra övergivna bosättningar på Liverpool Hotel. Men under samma period uppstod ett antal problematiska positioner under överinseende av det unga Dompr-ministeriet de för statssäkerhet. Särskilt. 1. Konflikt med Alexander Kodakovsky, som redan har nämnts. 2. Konflikt med Leonid Baranov, som jag lämnade ansvarig, eftersom han tjänstgjorde som chef för Specialkommitten innan MGB skapades. 3. Konflikt med Andrei Purgin 41. 4. Intern konflikt i MGBS nyskapade militära specialenhet. 5. Uttalanden i pressen från enskilda kämpar från den tidigare specialkommitten om kuppen i den PR. 6. En serie kontroversiella frihetsberövanden av milningschefer. Eftersom Vladimir Antiufev nästan omedelbart efter min återkomst lämnade republiken oåterkalleligt, började jag lösa dessa frågor själv. Historien med Alexander Kodakovsky avgjordes tack vare den senares tillräcklighet och en tydlig algoritm för nödvändiga åtgärder. Med Baranov var allt något mer komplicerat. Leonid Baranov var en ung, ambitiös ledare för dina är. Efter att ha deltagit i de revolutionära processerna från händelsernas första dagar var han en av organisatörerna av folkomröstningen och deltog i att skriva texten till den första Donetsk-konstitutionen. I april 2014 utsågs han till medordförande för Folkets regering i Dompierre. Senare togs han av den ukrainska specialtjänsten och fördes till Kiev. Senare utbytt. När han återvände till Donetsk övergick han till Alexander Borodajs förfogande och försökte, så gott han kunde, bilda en sorts hybrid av brottsbekämpning och en speciell struktur. Det blev som det blev. Men hans hängivenhet för ideal var obestridlig. Han ledde också till en börjande pr kommitten för krigsfångar och flyktingar. Baranov var den första som jag tilldelade en militär rang. Leonid blev kapten. Faktum är att innan dess inte fanns några titlar som sådana i PR. Jag förstod att det var omöjligt att bygga en militär struktur och bygga specialtjänster utan den nödvändiga regleringen och bildandet av ett flernivåsystem för underordning. Därför skrev jag den tillfälliga förordningen om militärtjänstgöring i Folkrepubliken Donetsk, som jag lämnade in till ministerkabinettet, där den godkändes. Under sin utveckling bad Strelkov med att presentera positionerna som löjtnanter och underlöjtnanter. Som han uttryckte det var det hans lilla infall. Men en sådan innovation motsatte sig starkt av Antiofev och donetsk lämnades utan guard stil På grundval av denna bestämmelse införde jag i mitt ministerium den tillfälliga förordningen om militärtjänst i de statliga säkerhetsorganen i de PR- vägledd av vilken jag certifierade och tilldelade de första militära graderna. Efter att ha lämnat verksamheten utsåg jag Baranov till biträdande chef för en av MGBS operativa avdelningar. Killen började kalla sig tillförordnad biträdande minister, ibland till och med minister. Detta smickrade hans fåfänga och jag skällde honom inte för hårt. På den tiden var sådant oviktigt. Jag hade mina egna planer för honom. För att stärka stabiliteten i det ständigt skjudande och då mycket dåligt fungerande parlamentet planerade jag att befordra Baranov, som också var supplant i de PRS högsta råd, till posten som ordförande för högsta rådet eller hans första vicepresident, där han hade god auktoritet. Leonid kom dock inte riktigt överens med Vladimir Antiofev. Vladimir Jurivik var allmänt dålig på att komma överens med Donetsk-folket. Med en viljestark och ambitiös karaktär krävde Antiufev ovillkorlig underkastelse och erkännande av sin prakt, oavsett hans verkliga bidrag till de pågående revolutionära processerna. Det fungerade inte med Donetsk-folket. Som ett resultat utnyttjade Antiufev stridstillfället. Leonid Baranov, efter att ha bestämt sig för att försöka uppnå åtminstone någon form av militär seger mot bakgrund av de senaste reträtterna, försökte attackera Ukrainas väpnade styrkor med sin enhet. Operationen var dåligt utformad. Det fanns inga skadade, men det var många skadade, medan de drog sig tillbaka förlorade de också några av sina vapen och fordon. I detta avseende instruerade Antiufev att inleda ett brottmål mot Baranov, att fängsla och avskeda honom. Baranov flydde till Ryssland. Här var ytterligare ett fult specialfall, som också senare blixtrade till i media. Vladimir Antiufev gick in på Baranovs kontor och sprang på sin sekreterare. Flickan gjorde inte det nödvändiga, som det verkade för den första vice premiärministern, neddragningar till den person som, enligt hennes åsikt, orimligt förföljde hennes chef. Vladimir Jurivik beordrade henne att arresteras. Det fanns inga skäl för gripandet, vilket dock inte hindrade honom från att genomföras. I själva verket agerade hon som gisslan. Efter att ha återvänt och lärt mig om de senaste händelserna beordrade jag flickan att släppas omedelbart. Efter frigivningen bjöd han in henne till sin plats och bad om ursäkt för det som hade hänt. Sedan frågade han hur hon hölls. Snyftande sa en ung, smal, rödhårig flicka, som uppriktigt hade stött in när, att hon flera dagar i rad, i halvböjd position, var fäst vid en radiator under handfatet i badrummet. Det var väldigt pinsamt och pinsamt framför henne. Samtidigt avbröt jag ordern att ständigt sända information på lokal tv om sökandet efter Baranov. Det fanns heller inga egentliga skäl för sådana handlingar. Med tanke på att Baranov var befälhavare för flera stridsenheter, provocerade konflikten med honom en intern splittring. En del svor trohet till Antjufev, en del förblev lojal mot Baranov. Händelserna angående Baranov förvärrade relationerna mellan Vladimir Antjufev och Andrei Purgin. Faktum är att ryggraden i Baranovs följe bestod av aktivister från organisationen Donetsk Republik, vars grundare var Purgin. En av hans mest ökända supportrar var Alexander Matyushin, anropssignal, var jag, som gjorde ett antal hårda uttalanden i media angående antiofev. Trots det faktum att antiofev och Purgin hade motsvarande positioner som förste vice ordförande i de PRS ministerråd, beslutade Vladimir Jurivik att han a priori var viktigare. Med tanke på rollen som Andrei Evgenievich Purgin i händelserna i Donbass verkade en sådan åsikt tveksam. Vid den tiden hade Pugin försvarat den ryska världens idéer i regionen i många år, förföljdes och arresterades regelbundet av de ukrainska specialtjänsterna och bevisade sin auktoritet genom handling. Men med utseendet och vanorna som en liberal semialkoholist, vilket inte motsvarade hans skarpa nyfikna sinne hos en envis prorysk nationalpatriot, kom Pugin naturligtvis inte överens med Antjufev, som också positionerade sig själv som en lång, term försvarare av Rysslands intressen på avlägsen närmar, om än utanför Donbass. Men med bilden av en brottsbekämpande högbyggd i många år. För Vladimir Jurivik var detta tveklöst konkurrens. Som ett resultat av detta, alla möjliga uttalanden om en statskupp i Donetsk, som läts av media vid den tiden, hysteriska krav i denna fråga, och så vidare, stör en redan upphettad situation. Situationen inom mediasfären värmdes upp mot bakgrund av en skandal framkallad av SBU. De ukrainska specialtjänsterna avlyssnade och publicerade i pressen och Youtube ett telefonsamtal mellan Antiofev och Chirinovsky. En morgon, efter ännu en rastlös natt fylld av skott, explosioner och förväntan på ett fiendens genombrott, bestämde sig Vladimir Jurivik för att bidra till antagandet av viktiga beslut, som han viktigt informerade Oleg och mig vid frukosten. Vid det här laget hade han redan proaktivt ringt Vladimir Wolfowik, som han kände från Transnistrien-perioden, och, och förklarade att de PRS existens håller på att ta slut och vi kommer inte att kunna hantera försvaret, krävde att LDPR ledare vidta åtgärder för Rysslands öppna ingripande i konflikten 42, Naturligtvis underlät fienden inte att använda detta som bevis på påstådd rysk inblandning, även om argumentet var helt obetydligt och själva uppropet inte medförde några konsekvenser. Vid den tiden hade Vladimir Antiufev också organiserat arresteringarna av Strelkovs ställföreträdare Victoria Krivonosova, Vicky Vicky, Abver och befälhavaren för Milningbataljonen under anropssignalen Kerk, Vadim Pogodin, som var underställd Kmury. Han var mycket stolt över detta och trodde att han hade gjort ett bra jobb. Händelserna i sig hade en viss innebörd. Advers fängelse räddade åtminstone hans liv. Enligt Vika Vika var frågorna verkliga, enligt Kmury, även om vice premiärministern inte såg något material när han gav orden om frihetsberövandet. Men Vladimir Juriviks brådska och oviljan att ta hänsyn till alla aspekter av situationen spelade ett grymt skämt. Hade han väntat några dagar på att Strelkov, som hade tagits bort från sin tjänst en tid, skulle lämna, hade det inte blivit något bråk om Krivon att sova. Men han bestämde sig för att sätta in Strelkovs hårnål och grep henne utan dröjsmål. Vilket ledde till en välkänd reaktion, ännu ett utbrott av Igor Sevolodovic med ett försök att reda ut saker med antiofev. Den ömsesidiga konflikten mellan antiofev och strelkov, vars rötter också låg i tidigare krimhändelser och personliga egenskaper, utvecklades till en början framför mina ögon. Båda hjältarna var extremt ambitiösa, stolta och tvivlade inte på deras exceptionella tjänster till fosterlandet, vilket i sin tur krävde tydlig vördnad från omgivningen och ett svar från fosterlandet. När, enligt Vladimir Antiufev, denna vördnad inte helt visades av Strelkov, även om, jag måste säga, Igor Vsevolodovic betedde sig ganska normalt i denna fråga, slutade Antufev helt enkelt att gå till Strelkovs militärråd med orden, han kommer att krypa till mig. Då blossade Strelkov upp med en tydlig motvilja mot den äldre generalen. I allmänhet hittade jag en lie på en sten. Även i Kerk var allt ojämnt. En dåligt planerad operation ledde till att under arresteringen, under vilken Kerk inte gjorde motstånd, dödades en slumpmässig person. Det visade sig vara en vän och förare till den nya försvarsministern Vladimir Kononov, tsaren. Dessutom var jag tvungen att plötsligt riva kranen för de processer som redan lanserats av Vladimir Jurivik för självförsörjning, för brottsbekämpande myndigheter. På fiendens förslag försökte de ändå märka oss som marodörer och brottslingar. Det var omöjligt att ge några, ens den minsta, sakliga grund för detta, ens till skada för de organisationer som skapades. I allmänhet, tillsammans med de första stegen i konstruktionen av avdelningen, var det nödvändigt att omedelbart eliminera de misstag som gjordes. MGB kommer att vara här. Ny bas. En fråga uppstod med platsen för ministeriet för statlig säkerhet i Dompr. Till att börja med i Donetsk och senare i hela republiken. Avdelningen växte successivt, stärktes och kunde inte längre samexistera med polisen. En del av den administrativa byggnaden för ministeriet för statlig säkerhet i Dompr. De Sedan, den 12 september 2014, vid ett möte i nästa ministerkabinett, lade jag fram ett förslag om att under ministeriet för statlig säkerhet överföra ett komplex av byggnader på Sjevtjenko Boulevard i Kalininsky distriktet i Donetsk som tidigare ägdes av Donetsk regional kontroll och revisionsavdelningens distriktsavdelning och ett av de till varandra gränsade skattekontoren. Dessutom legaliserades överlåtelsen till MGB av ett antal lokaler som var nödvändiga för arbetet, med hänsyn till yrkesmässiga detaljer. I allmänhet var detta det första beslutet som fattades av ministerkabinettet om en fullständig överföring av byggnader till saldot av utrikesdepartementet i Dompr, och inte om tillfällig placering. Resolutionen undertecknades av den nya premiärministern Alexander Sakartjenko. Åklagaren spratt. Lite senare kommer Ravil Kalikov, utsedd istället för Vladimir Antiufev till posten som förste vice premiärminister, som fortsätter att kontrollera den allmänna åklagarmyndigheten i DomPierre, att försöka pressa ut MGB från den nya byggnaden, med hänvisning till behovet av att överföra det till DomPierres högsta domstol. Förevändningen var löjlig, för för det första hade domstolen vid den tiden ännu inte börjat fungera. För det andra hade domstolarna i Donetskregionen ett stort antal olika byggnader, inte mindre stora och väl reparerade och MGB var inte den enda ockuperade. Det är bara det att Kalikov bestämde sig för att bygga relationer på det här sättet och visade att han är den äldsta. Samma dag undertecknade Beresa och jag en klargörande resolution med Sakharchenko, enligt vilken brottsbekämpande myndigheter och specialtjänster är personligen underordnade honom och övervakas av honom, och Ravil Kalikov blev vicepremiärminister utan ekonomi. Efter det, Genom vissa resurser tvingade jag Kalikov att avsäga sig sina anspråk. Med hänsyn till det faktum att posten som förste vicepremiärminister för brottsbekämpning och statlig säkerhet uppfanns direkt för Vladimir Antiufev, hamnade Kalikov i en absurd position. Om han innan hans utnämning till henne, som republikens åklagare, hade stor inflytande, visade sig nu vara en kung utan kungarike. Ravil Kalikov, den pr åklagare, 2014. När han insåg att molnen runt honom samlades började han leta efter möjligheter att förbereda sig en språngbräda för framtiden. En särskilt minnesvärd händelse var ankomsten av deputerade från Rysslands stadsduma som en inofficiell delegation till valet av chefen och Folkrådet för den Pierre. Valet hölls den 2 november 2014. Hela huvuddelen av det organisatoriska och operativa arbetet föll på min avdelning. Fysisk säkerhet tillhandahölls av polisen. Jag är fortfarande stolt över hur valen hölls. Trots alla fiendens försök tillät vi inte en enda provokation under krigsförhållanden och konstant beskjutning. Den biträdande kommissionen för Rysslands stadsduma leddes av Leonid Slutsky 43. Jag hade inte tid att vara med gästerna hela tiden, så jag tilldelade dem bara mina säkerhetstjänstemän. Själv skötte han alla nödvändiga aktiviteter nästan dygnet runt. Kamrat minister, får jag rapportera om våra ryska gäster? Rapportera! Kamrat minister, det finns ingen styrka att lyssna på detta vidare. Kalikov följer oss hela tiden. Han höll sig bokstavligen till slutski och uppvaktade honom. Ja okej, okay. låt honom gå. Vad är skillnaden för dig? Han stör dig inte, eller hur? Stör inte. När jag hör honom prata med honom hela tiden. Att han organiserade valen och säkerställer deras säkerhet. Allt vilar på det. Och samtidigt heller han lera över MGB och dig personligen. Men det gör allt jobb och han har inget med det att göra. Lyssna. Mindre känslor. Han vill gå. Och mindre ambition. Det viktigaste är att vi själva och vårt ledarskap vet vem som gör vad och hur. Inget annat spelar roll. Klar. Ja, sir. Får jag gå? Gå. Berättelsen om Kallikå var anmärkningsvärd och präglade livfullt några av processerna i republiken. Inledningsvis var vilen ordinarie befälhavare för en av Borodais stridsenheter under anropssignalen, Bars, med erfarenhet från de luftburna styrkorna, Ketjenien och Afghanistan bakom ryggen, men också med en viss tjänstgöringstid i transportåklagarmyndigheten i Ryssland. Vid tidpunkten för utnämningen av Alexander Borodais regering dök det plötsligt inte upp en enda normal åklagare som var redo att ta posten som ledare. Som Borodaj själv senare sa, var han, liksom Strelkov, till en början övertygad om att de PR var en rent dekorativ struktur som var nödvändig för att säkerställa bildandet av en struktur för införandet av trupper eller uppnåendet av andra strategiska statliga resultat. Följaktligen var inställningen till regeringsbildningen inte tillräckligt seriös. Och sedan, som Kalikovs vapenbröder, skrattande, senare kom ihåg, sprang Bars in på Borodais kontor för att rapportera och generalåklagaren kom ut lugnt. Som ett resultat förstördes Ravil av ambitioner som inte hade något att göra med gemensamma intressen och hans inkonsekvens. Från slutet av juli till slutet av augusti var Ravil Kalikov frånvarande från DPR efter att ha återvänt efter motoffensiven från våra trupper. Från det ögonblicket försökte han förvandla Procurey till en märklig militärhybrid. Efter att tillsammans med henne ha bildat direktoratet för särskilda operationer, som omfattar mer än 500 personer, plus en sabotagegrupp, en sabotagegrupp från riksåklagarmyndigheten, flyttade han all åklagarverksamhet till sin ställföreträdare Remisov. Han började själv bygga upp sin militära potential och intriger. Han övervägde på allvar tanken på att skapa en stridsvagnsenhet för riksåklagarens kontor och sätta ett lätt flygplan på balansräkningen. Gjorde ett gott intryck. Vid de första mötena talade han mycket om sin anständighet och efterlevnad av principer. Han betonade att han sover i samma barack med sina soldater och rör sig utan vakter, så att om det blir ett försök mot honom, så skulle inte kämparna lida. Han pratade mycket om rättssäkerhet. Tyvärr började ord och handlingar snabbt gå isär. Till en början arbetade han inte med inrikesministeriet. En grupp från Åklagarmyndigheten anlände till en av de regionala polisavdelningarna, avväpnade enheten och grep flera anställda. Vad var överraskningen med den fängslade operan, när han i Åklagarmyndighetens utredare kände igen en brottsling med ett brottsregister, som han skickade till fängelse två gånger? Sedan avslöjades ett antal fall när kämparna från den PR-åklagarmyndigheten bevakade kommersiella anläggningar. Därefter försökte åklagarmyndigheten att lobba för en av de stora affärsmännen i Donetsk, inleda brottmål baserade på materialet från 2007 och beslagta relevant egendom i särskilt stor skala. Oleg Beresa tog bestämt upp dessa frågor, men först uppmanade jag honom att inte förvärra relationerna med Ravil och låta honom visa sin potential. Tja, jag måste säga, han visade det. Kalikov hade en skarp konflikt med befälhavaren för de PRS underrättelseavdelning, Sergej Nikolaivik Dubinsky, som vid den tiden var känd under anropssignalerna Petrovsky och Kmury. Konflikten hade ett antal extremt känsliga drag. I denna konflikt tog Kalikov stöd av alla ledare för stora enheter för att arrestera Kuriri. Eftersom Kmuru vid den tiden ansågs vara en inflytelserik befälhavare, såg alla utvecklingen av händelser med nyfikenhet. Men efter att ha sagt A, Sara vill inte B, vilket kraftigt undergrävde hans auktoritet. Istället riktade han uppmärksamheten mot att bygga upp sin karriär och gjorde en rad drag bakom kulisserna för att ta över som förste vicepremiärminister från Alexander Sakharchenko och grävde ett hål åt sig själv. Eftersom ställningen uppfanns för Vladimir Antiufev, som lämnade Donetsk den 6 september 2014, men var listad i den i ytterligare två veckor och antog nära relationer med mig och beresa som relevanta ministrar, då efter att ha ockuperat den och samtidigt förlorade förmågan att direkt kontrollera säkerhetstjänstemän, Ravil Kalikov. Efter att ha formellt gått för en befordran, förlorade verkliga resurser. Vi gav honom lite tid att öppna sig. Men mötena han höll var icke-systemiska, deras effektivitetsnivå och konsekvenser gav minimala resultat. Därför gjordes vissa organisatoriska ansträngningar och Kalikov reste till Ryssland utan att lämna ett särskilt spår efter sig. Jag ska till periferin. Efter att ha löst frågan om platsen för det centrala kontoret bildade jag en kommission som steg för steg återlämnade byggnaderna från den tidigare SBU i städerna och regionerna i republiken till den rättmätiga ägaren EMGBS person. Under denna tid lyckades de rymma militära befälhavares kontor, högkvarter för militära strukturer och andra formationer. Samtidigt med återkomsten av lokalerna, först i små team och någonstans med en eller två anställda, utsåg jag MGBS territoriella avdelningar och skapade ett organisatoriskt nätverk för statlig säkerhet. Den första territoriella uppdelningen av ministeriet, i samförstånd med Igor Bessler, skapade Sigolovka. Det var väldigt svårt för honom. Den svåra interna situationen, periodiska belägringar och beskjutning av staden, arbetet med fiendens specialtjänster skapade svåra förhållanden. Den första chefen för enheten var Anna Vitalievna Kazak, en veteran från SBU, en överste löjtnant, som fick sparken före Majdan för sin proryska position. Tillsammans med bildandet av stadsdistriktsavdelningar för MGB var det omedelbart nödvändigt att vidta åtgärder för att bygga en enda makt vertikal mellan Donetsk och bosättningarna som är en del av republiken, bilaga nummer två. Så i stadens netsnoy började en grupp människor med tidigare övertygelser, ledda av Sergej Kiryusin, kontrollera en normal militär befälhavare, men en mycket naiv chef, Sergej Godovanets anropssignal, Vesovskik, som utsågs till militärbefälhavare, senare borgmästare i staden. Tack vare inflytandet på befälhavaren organiserade lokala brottslingar som utnyttjade den allmänna förvirringen, ett system för drift av kolgrävare 44, utpressning, utpressning och andra organiserade brott. Efter att ha fått en smakprov försökte de tilltalade att helt och hållet gå in i frisim. Så de utsåg transportministern för de tre städernas nettsnöj, Tores Schaktersk, som målade hyllning till transportörerna i regionen. Det var nödvändigt att genomföra en speciell operation och hela den kriminella gruppen tillsammans med militärkommandanten, vars främsta fel var naivitet, att arrestera och i framtiden hjälpa till att återställa ordningen och centralisera makten. Det var liknande situationer på andra ställen, där det också fanns överraskningar. Till exempel, när vi red ut situationen i staden Chartsysk upptäckte vi att uppgifterna för stadens första viceborgmästare faktiskt utförs av en viss Sarosa. Dessutom, vid gryningen av skapandet av Mitt ministerium, var denna person, som en del av den allmänna listan för den särskilda kommittén, inskriven i personalen på MGB, varifrån han snart avskedades under personalutrensningar på grund av negativa egenskaper. Uppsägningen från MGB, där Sarosa inte var listad på länge, hindrade inte Vasilij Viktorovic från att fortsätta att presentera sig för allmänheten som anställd i den republikanska specialtjänsten. Och när vi började bilda chartsysk statsavdelning för MGB, fick vi reda på att det redan hade skapats under Sarosas beskydd. Det vill säga, Vasili Sarosa rekryterade en grupp kämpar som han utsåg till allmänheten och tjänstemän som anställda i EMGB. Efter att ha beväpnat dem väl började han använda dem för sina egna syften. Som framgår av materialet i ärendet begick dessa personer en rad brott. Mord, rån, plundring av distriktsföretagens materiella resurser, kidnappningar av människor och fordon. De använde ett kreativt förhållningssätt i sitt arbete. Från fallets material, under perioden 22 oktober 2014 till 30 oktober 2014, genom att skjuta från MUCA-RPG mot kraftöverföringsstolpar, stal de 300 meter as, 500 snedsträck, 64, 220 KW tråd, som är på balansräkningen för Chaikin skymes inte utan plundring av humanitärt bistånd. När den etablerades blev gruppen nedlåtande av en av tjänstemännen i de PRS centralregering, vilket tillät dem att förbli ostraffade under så lång tid. Naturligtvis gav jag alla nödvändiga instruktioner för att utföra motsvarande specialoperation. Gruppen neutraliserades, dess aktiva medlemmar greps och ställdes inför rätta. Evenemangen deltog bland annat av rekryterade anställda från MGBs lokala statsavdelning som genom handling var tänkt att återställa ryktet för ministeriet för statlig säkerhet. Försök att använda den mytiska tillhörigheten till MGB träffade vi på andra bosättningar. Sådana saker förträngdes omedelbart av oss. Inom kort tid, misstänkt för inblandning i brottslig verksamhet, fängslade de PRS ministerium för statlig säkerhet höga tjänstemän i nästan alla väpnade formationer som var stationerade på avstånd från Donetsk och regionala regeringsorgan. Det var nödvändigt att göra allt för att säkerställa den nya regeringens auktoritet inför de människor som trodde på oss. Och inte bara i Donetsk, utan i hela republiken. Det var dags att göra sig av med slumpmässiga människor. Bosätta sig efterhand bosatte vi oss i nya lokaler. Jag pekade ut en avdelning för specialkommunikation i ministeriets tillstånd, vars nyanställda anställda utgjorde alla nödvändiga specialkommunikationer. Kommandantens enhet utrustade vapenrum och började tillhandahålla den nödvändiga nivån av regim och säkerhet. De tog bort och satte upp kassaskåpen. Alla anställda fick plats. Staden hämtade och rustade nödvändiga lokaler för avdelningens specialtjänster. På initiativ av Oleg Kazak öppnades och lanserades en avdelningsmatsal för anställda. Vi bildade en attestationskommission och påbörjade noggranna kontroller av kandidater och tidigare anställda. Tack vare framgångsrika sökningar återställdes de flesta av personalen på fordon och specialutrustning från den tidigare SBU-avdelningen. Ministeriets specialstyrkabas började fungera. Från vad de kunde hitta började de bilda en egen vårdcentral. Från rapporten, förberedelser pågår för öppnandet av en poliklinikavdelning av MGB. Senast den 1 december 2014 ska medicinsk utrustning och möbler levereras för att säkerställa sjukvårdspersonalens arbete. Följande utrustning mottogs enligt ett förvarningsavtal med TSSMP nummer 4, en medicinsk soffa, 3, en elektrokardiograf, 1, ett manipulationsbord, 2, stativ för intravenösa injektioner, 2, ett torrvärmeskåp för sterilisering av instrument, 1. Det bör noteras att förutom den nya elektrokardiografen är all utrustning i ett fall färdigt skick och behöver repareras, detta beror på att den mottagna utrustningen befann sig i beskjutningszonen. Efter en liten reparation kan den användas för sitt avsedda ändamål. Även i november-december 2014 erhölls en överenskommelse med Statssjukhuset nummer 3 om att de även skulle kunna överföra en del av den medicinska utrustningen. Det som saknades köptes, en medelstor uppsättning glasögon, ett siftsovbord för en ögonläkare, Tejp för en elektrokardiograf. För en otolaryngologmottagning krävs medicinska instrument. Fakturan erhölls från en medicinbutik. Från och med den 27 november 2014 arbetar läkare av följande specialiteter, terapeut, kirurg, neuropatolog, okulist. Urvalet av anställda för positionen som läkare genomfördes, en psykiater, en dermatovenerolog och, och en otolaryngolog. Från byggnaden av polikliniken på det territorium som tidigare tillhörde SBU, togs det, en gynekologisk stol, ett manipulationsbord, i fungerande skick, en ultraljudsmaskin, tyvärr kunde de inte återställa den på egen hand, det är nödvändigt att bjuda in en anställd hos tillverkaren att lösa frågan om möjligheten till dess användning. Steg för steg blev ministeriet för statlig säkerhet i dom PR en fullfjädrad statlig underrättelsetjänst. På det juridiska området Sedan början av mitt arbete har jag ansträngt mig för att ge min tjänst en exklusivt laglig, juridisk form. Detta var viktigt av flera uppenbara skäl. I samband med externa anklagelser om bandit, olaglighet, interna problem med att strukturera ett enhetligt system för makt och återställa ordning, bör brottsbekämpande myndigheters och specialtjänsters verksamhet baseras på en solid reglerande plattform. Hela det rättsliga systemet i republiken vid den tiden bestod antingen av de lagar som antogs av de PRs högsta råd eller av lagstiftningen i Ukraina från perioden före majdan, och ett antal lagstiftningsakter, till exempel på området straffrätt, från en tidigare period, delvis som inte stred mot de normativa handlingarna i de PR. Dessutom överlagrades avtrycket av den antagna förklaringen om harmonisering av lagstiftning med Ryska federationen. Tyvärr var det dåvarande Republikanska parlamentet, som huvudsakligen bestod av revolutionärer från den första vågen, ineffektivt i frågor om systematiskt lagstiftningsarbete, så mycket för fullfjädrade normativa akter som effektiviserade det verkliga livet antogs. När det gäller lagstiftningen i Ukraina var detta tillvägagångssätt inte original. Ett liknande beslut fattades till exempel på 1990-talet i Transnistrien, där moldavisk lagstiftning var i kraft i flera år, trots den väpnade konflikten, innan den fullständiga bildandet av en egen rättslig ram. tid krävde en sådan stat, som är en övergångs och tillfällig sådan, gradvis ersättning av republikanska lagar. MGB hade sin egen grundläggande normativa handling, antagen vid tidpunkten för tillkomsten av avdelningen och utnämningen av mig till minister, se bilaga. Det krävde dock utveckling och mer precis reglering. Hedersvakt för ministeriet för statlig säkerhet i dom PR med en banderoll och en standard vid den högtidliga församlingen den 20 december 2014. För detta ändamål började jag välja en advokat som kunde hantera en så ambitiös och komplex uppgift som skapandet av en fullfjädrad lagstiftningsram för säkerhetssystemet, eftersom det var omöjligt att antingen lämna det gamla ukrainska systemet eller duplicera det ryska systemet. 1. För många lokala nyanser och drag av situationen. I denna roll föreställde jag mig en erfaren, Ärevördig yrkesman med god advokatsed och många års erfarenhet. Men till min sorg stod jag inför en situation där den lokala personalen som valts ut för sådant arbete antingen var helt mättad med logiken och tillvägagångssätten i det ukrainska systemet, vilket inte alls passade mig. Eller så utförde de verifieringsorder för långsamt, stagnerande och otillräckligt utvecklad. Beslutet visade sig vara icke-standardiserat, som många andra under den perioden. Jag heter Marsha, upprepade frasen från klippet från gruppen Beasts, sa en ung söt tjej som satt mitt emot och svarade på min fråga. Väl! Modellutseende och långt hår är ingen anledning att sluta prata. Jag ber om en biografi. Juridisk utbildning, arbetslivserfarenhet inom åklagarmyndigheten. Orolig. Han svarar på min primitiva fråga till en advokat om tecken på ett brott, förvirrad och stammande. Men i fortsättningen av intervjun förstår jag att hon liknar min tidigare underordnade Natalia Kapinskaya, som var min chef för den juridiska avdelningen vid ministeriet för statlig säkerhet i Transnistrien. Hon var också ganska söt, men samtidigt hade hon alla de bästa eller sämsta egenskaperna hos en professionell advokat, frätande på detaljer, uthållighet när man arbetar med dokument, normal byråkratisk trötthet, envishet, pedanteri och förtroende för att världen vilar på skrivna regler och bryta dem, betyder att förstöra världen. I allmänhet tog personaltjänstemän med sig en tjej med möjlighet att utse henne till min sekreterare, precis medan jag valde tid för intervjun gav de ett antal instruktioner inom rättsvetenskapens område. Jag ska ta i tur med sekreteraren, Normativt arbete är viktigare. Jag bestämmer med en provperiod och jag har inte fel. Inom kort tid går arbetet med den övergripande utformningen av ministeriet för statssäkerhets regelverk framåt. Vi reglerar de flesta av våra aktiviteter. Dess apoteos kommer att vara utvecklingen av lagförslag om ministeriet för statssäkerhet i de PR, om statshemligheter och om säkerhet. I dem var befogenheterna för statens säkerhet extraordinära. Detta krävdes av den militära och nästan militära situationen. Med hänsyn till det faktum att jag var den officiella representanten för presidenten för Pridnestrovje i ministeriet för statlig säkerhet i Pridnestrovje för ett antal rättsakter, hade jag en god uppfattning om lagstiftningsmekanismen. Därför, med hjälp av det befintliga inflytandet på situationen och det inbyggda formatet för interaktion med det nya folkrådet, såg jag till att våra projekt övervägdes och antogs först. Till och med enligt det nya parlamentets siffror var de numrerade 1, 2 och 3. Dessa lagar kommer att bli ett exempel och ett incitament för det lagstiftande arbetet i hela republikens statssystem. Processmekanik till ursprunget till Donbass-motståndet Donbass gick igenom ett antal stadier, upp till det militära. Beroende på dem varierade också sammansättningen av deltagarna. Ett kännetecken för det moderna Ukraina var att makten dit i mer än 20 år aldrig har överförts på traditionellt sätt för normala stater. Orange och andra majdans, Kushmagity, en rad rada upplösningar och så vidare speglade kärnan i ukrainsk politik. Allt detta åtföljdes av massiva vilda bås och livliga tv-program. Bristen på bröd mer än väl kompenserades av glasögon. De lokala oligarkerna försökte till en början använda processen enligt schemat för deras långvariga relation med Kiv. Eftersom en av de konkurrerande nära maktgrupperna efter ytterligare en kupp kom till makten i Kiv, beslutade Donetsk B.A. Månd att bygga relationer med dem enligt det klassiska schemat före efterföljande händelser. Dess väsen kokade ner till en demonstration av indignerade gruvarbetare och hot om att skicka dem till Kiv. Sedan nåddes en kompromiss om principen ”ni stör oss inte, men vi håller situationen på plats”. Folk från Akmetov 45 flörtade faktiskt både med Pavel Gubarevs följe och med patriotik forces av Donbass som senare skulle förvandlas till vostok Vostok-bataljonen. De fick visst stöd. Oplot eller, mer exakt, Oplot av Donbass, i motsats till storebror i person av Charkiv Oplot, Jevgenij som också gav viss hjälp till invånare i Donetsk i det första skedet, hjälpte initialt till att utrusta en auktoritativ person i Donetsk, en ställföreträdare för Verkhovna rada och chefen för Donetsks regionsparti, Alexander Bobkov, som blev gudfader för två unga affärsmän som skapade en organisation för att försvara staden från nationalister och till och med för att särskilja dem två sans. Som uppfann en av dem med anropssignalen, Tashkent efter namnet på Tashkents militärskola som han tog examen från. Men alla ledare och strukturer för självförsvar växte ganska snabbt ur sin ursprungliga relation med de lokala oligarkerna och började simma fritt. Den populära protesten i Donbass var helt uppriktig. Men det fanns förstås försök att använda det i handeln. Apotosen av detta var utnämningen av en oligarkisk kompromissfigur, Sergej Taruta, till guvernör i regionen. Sådana system förkastades dock snabbt. För det första på grund av omöjligheten att hålla den växande impulsen under kontroll. För det andra för att de som kom till makten i Kiv blev helt galna och hamnade i allvarliga problem. Vändpunkten i denna mening var rallyt i Donetsk, som den 1 mars 2014 ursprungligen organiserades av Donetsk affärsmän för att återigen krama Kiv, som var överbelastat med nationalister, extremister och politiska radikaler. Men på den betedde sig massorna enligt ett oplanerat scenario. En önskan att förena sig med Ryssland tillkännagavs och en enkel Donetsk-animatör, Pavel Gubarev klev upp på scenen i ordets alla bemärkelser. Det var då som det första försöket gjordes att storma den regionala administrationen i Donetsk, över vilken den ryska flaggan höjdes. Mars 2014, rally för donetsk republik-rörelsen. Under hela mars 2014 stördes Donetsk och andra städer i regionen av oroligheter, demonstrationer, massaktioner och växande konfrontationer. Protestledarna Andrei Purgin och Pavel Gubarev greps. I mitten av månaden skickade Shifs moderatorer flera vänskapståg bestående av de mest aggressiva nationalisterna för att storma staden. Avslaget på dessa försök visade på en allvarlig nivå av solidaritet och organisation av de proryska styrkorna i regionen. Huvudkraven var federalisering och enhet med Ryssland. I städerna i sydost bildades gradvis milisenheter och folkets självstyrelseorgan. Protesterna i östra Ukraina var en storleksordning mer organiserade och fredliga än vad som hände i de centrala och västra regionerna. Pro-ryska demonstration i centrum av Donetsk den 1 mars 2014 till stöd för federalisering. Men det var inte bara händelserna i Kiev som väckte indignation. Faktum är att en social revolution ägde rum och oligarker, inklusive lokala, blev inte mindre av dess motståndare än nationalisterna och makteliten i Kiev. Och särskilt lokalbefolkningen. Det fanns många kommunistiska och socialistiska flaggor och slagord. Anhängarna av Majdan var de första som visade exempel på beslagtaganden av regionala förvaltningar. I januari-februari 2014 belägrade de regionala förvaltningar i Rivne, Ternopil, Kmelnitsky, Volyn, Vinitsa, Kenehiv regionerna stormade regionala statliga förvaltningar i Poltava, Lvov, Zytomyr, Kärkasy, Sumy. Byggnaderna i ett antal avdelningar inom SBU och polisen beslagtogs, Janukovits motståndare beslagtog massivt vapenarsenaler. Samtidigt stred den ytterligare legitimeringen av den nya regeringen som störtade Janukovic i kiv direkt mot landets konstitution. Händelserna som ägde rum i östra Ukraina var en spegelbild, men ofta ett mycket fredligare svar på Bashanalia från anhängare av europeisk integration. I denna mening, ur synvinkeln av legitimitet och framväxande teknologi, var den nya regeringen i Kiv inte annorlunda än den självutnämnda folkregeringen i de östra regionerna. Det är viktigt att förstå att under en kronologisk period utvecklades tre oberoende, och med nära sammankopplade, processer. Den första kallas villkorligt majdan. Faktum är att den ursprungliga författaren till Majdan, som en verklig aktualisering av rörelsen för invånarna i Ukraina för europeiseringen av deras land var Viktor Yanukovych. Det var hans regering som under flera år intensifierade förhandlingarna med Europeiska Unionen om ett associeringsavtal, även om denna process började och främjades av hans föregångare. Alla statliga departement under Janukovits styre fick officiella uppdrag för en pro-europeisk pro-västerländsk omvandling. Och det var Janukovits följe som initierade de första demonstrationerna för europeisk integration, som var tänkta att visa folks stöd för regeringens beslut, som senare skulle utvecklas till Euromaidan efter en kraftig kursändring. Mot denna bakgrund förvärrades Ukrainas relationer med Ryssland under första halvåret 2013 och Ryssland började till och med tala om sanktioner mot sina grannar. Faktum är att processerna för västernisering och europeisk integration i Ukraina reducerades till identiteten av förkastandet av allt sovjetisk-ryskt. Följaktligen ledde rörelsen till väst oundvikligen till att banden med Ryssland bröts. Dessutom antog dessa strävanden först och främst förändringen av mentaliteten och förändringen av värdesystemet. Under sådana förhållanden var den antiryska potentialen för det som hände förut bestämd. Med tanke på den betydande historiskt proryska territoriella och mänskliga komponenten i Ukraina, ledde detta oundvikligen till en intern splittring, vilket hände. En kraftig ökning av chavinismen fullbordade bilden. Till och med EU-parlamentet antog en resolution redan 2012 som fördömde den uppsving av ukrainsk nationalism. På ukrainsk nivå intensifierades situationen av interregional konkurrens. Dessutom utvecklades det både enligt det traditionella schemat för konflikten mellan de östliga och västra regionerna, där Janukovits team representerade Donetsk, och inom den östliga konfrontationen. Rivaliteten mellan Donetsk och Dnepropetrovsk, från vilken Igor Kolomoisky och Julia Tymoshenko kom ifrån, den tvetydiga positionen för Charkivs ett försök att manövrera Odessa-regionen och Nikolav-regionen. Den eviga ukrainska vanan hos elitlagren att lägga ägg i olika korgar flyttade fokus från en rent civilisationskonfrontation till en mångfacetterad konflikt av eliter och regionala stereotyper. Den andra processen var aktiveringen av proryska strävanden i de östra och vissa centrala regionerna i Ukraina, provocerad av europeisk integration, rädsla för att förlora sin egen identitet, bryta mångfacetterade band med den ryska världen. Den tredje var de patriotiska processerna till stöd för den broderliga befolkningen i Ukraina i själva Ryssland, initierade av den antiryska retoriken från en betydande del av Euromaidan och vädjanden från proryska territorier. Den nationalistiska regeringen som kom efter Majdan tog den direkta vägen till självförstörelse av sin bräckliga stat. Berusade av laglöshetens drog antog putschisterna först en lag om avskaffande av det ryska språkets regionala status och ifrågasatte sedan fullständigt lagligheten och legitimiteten för sin egen stat. Och de lyckades med framgång. Faktum är att det moderna Ukraina under en lång tid efter erkännandet av självständighet befann sig i en viss mentalitetskonflikt mellan de deklarerade värdeorienteringarna och den juridiska och historiska statens juridiska personlighet. Å ena sidan, efter utträdet från Sovjetunionen, förklarades Ukraina juridiskt som den ukrainska SSRS juridiska efterträdare. Å andra sidan genomfördes en politik av avsovjetisering, glorifiering av kämpar mot sovjetregimen, etc. Faktum är att från det ögonblick då Ukraina blev självständigt främjade Ukrainas ledning anslutningen av det moderna Ukraina, inte med den ukrainska SSR, utan med den ukrainska folkrepubliken, UNR, som existerade efter Tsarryslands fall och före bildandet av den ukrainska folkrepubliken. Ukrainska SSR Först glorifierades skaparna av UNR, M, Grushevsky, P, skoropadsky och andra, senare, stridsgrupperna som kämpade för dess oberoende, de ukrainska sikriflemen, senare UPA, etc. UNRS sista president i exil, Mykola Plavjuk, den 22 augusti 1992, två dagar före första årsdagen av Ukrainas självständighetsförklaring överlämnades officiellt i Marinskypalatset i Kiv till det oberoende Ukrainas första president, Leonid. Kravsjuk, ett brev som säger att Ukraina är UNRS juridiska efterträdare. Denna konflikt höll i sig i Ukraina fram till maj 2015, då P. Poroshenko undertecknade lagar angående avkommunicering av staten, vilket i själva verket legitimerade förutsättningarna för Ukrainas kollaps. Ukrainas president Petro Poroshenko undertecknade fyra lagar om fördömandet av de kommunistiska och nationalsocialistiska, nazistiska, totalitära regimerna i Ukraina och förbudet mot propaganda för deras symboler om tillgång till arkiven för de repressiva organen av den kommunistiska totalitära regimen 1917-1991. Om fortsättningen av segern över nazismen i andra världskriget 1939 till 1945 och om den juridiska statusen och minnet av kämparna för Ukrainas självständighet under 1900-talet. Dessa dokument förbjuder sovjetiska symboler, fördömer den kommunistiska regimen, öppnar de sovjetiska underrättelsetjänsternas arkiv och erkänner UPA och andra organisationer som kämpar för Ukrainas självständighet. Den grundläggande är lagen om fördömande av de kommunistiska och nationalsocialistiska, nazistiska, totalitära regimerna i Ukraina och förbudet mot propaganda för deras symboler. Till skillnad från deklarationer, begrepp, strategier och annat, utgör lagen en rättsakt och juridiska konsekvenser, inklusive straffrätt. Till exempel infördes straffrättsligt ansvar för deras kränkning, Artikel 4361 i Ukrainas strafflag, inskränkning av friheten för upp till till fem år eller fängelse under samma tid med eller utan förverkande. Av egendom. Detta dokument likställer den kommunistiska regimen med nazisten, fascisten. Därav motsvarande slutsatser, ett förbud mot propaganda, symboler och motivering av denna regims brottsliga handlingar. Dokumentet på lagstiftande nivå fastställer fördömandet av de kommunistiska och nazistiska regimerna som kriminella. I synnerhet, artikel 2. Fördömande av de kommunistiska och nationalsocialistiska, nazistiska, totalitära regimerna. 1. Den kommunistiska totalitära regimen 1917-1991 i Ukraina är erkänd som kriminell och sådan att den förde en politik av statlig terror, som kännetecknades av många kränkningar av mänskliga rättigheter i form av individ och massmord, avrättningar, dödsfall, deportationer, tortyr, tvångsarbete och andra former av fysisk massterror. Förföljelse av etniska, nationella, Religiösa, politiska, klassmässiga, sociala och andra motiv, tillfogande av moraliskt och fysiskt lidande vid användning av psykiatri i politiska syften, kränkningar av samvetsfriheten, tankefrihet, yttrandefrihet. Tryckfrihet och brist på politisk pluralism och i samband med detta dömts som oförenligt med människors och medborgares grundläggande rättigheter och friheter. En situation har uppstått vars självklarhet, entydighet och konsekvens i denna aspekt troligen först och främst kommer att uppskattas fullt ut av professionella jurister. Kriminaliseringen av Sovjetperioden i Ukraina innebär trots allt ett erkännande av de olagliga aktiviteterna av sovjetiska Ukrainas statliga organ och konsekvenserna av deras beslut. Inklusive annekteringen av nya landområden till UNRS tidigare territorium. Till viss del förstod även de ukrainska myndigheterna detta, som sedan tvingades anta en ändring av denna lag, som legaliserade de dokument som utfärdats av sovjetiska institutioner, men bara det, och inte mer. Citat, Verkovna rada klargjorde den tidigare antagna lagen om fördömandet av de kommunistiska och nationalsocialistiska, nazistiska, totalitära regimerna i Ukraina och förbudet mot propaganda för deras symboler. Med sina ändringar tog parlamentarikerna bort från förbudet mot användning av symboler, stridsflaggor och utmärkelser från andra världskriget, samt de utmärkelser som utfärdades 1991-2015 till med anledning av årsdagen av andra världskriget. Dokument från statliga organ och lokala självstyrelseorgan, utbildnings och vetenskapliga institutioner, Organisationer och företag som antagits eller utfärdats före 1991 omfattas inte längre av lagen 4.6. Uppmärksamhet bör ägnas åt den period som omfattas av lagarna, 1917-1991. Verksamheten hos alla statliga organ i Sovjetunionen och den ukrainska SSR och de beslut de fattar, med undantag för dokument som utfärdats till medborgare, erkänns som olagliga och har därför inte rättsliga konsekvenser. Därmed avslutades också frågan om det moderna Ukrainas arv efter den ukrainska SSR, eftersom staten inte kan vara efterträdaren till ockupantterroristen, precis som FRG inte är efterträdaren till Nazityskland, etc. Vid det här laget har det moderna Ukraina juridiskt sett på lagstiftande nivå blivit UNRS rättsliga efterträdare, vilket upprepade gånger uttalades av nya företrädare för myndigheterna efter Majdan. Referens. Den 7 november 201917 proklamerade central den ukrainska folkrepubliken, UNR, som dess tre universal, bestående av nio provinser, Kiev, Podolsk, Volyn, Kärnigov, Poltava, Karkov, Jekaterinoslav, Cherson och Tarida, norra länen. Utan Krim. Som ett resultat av kollapsen av Österrike-Ungern 1918 skapades Västukrainska folkrepubliken, Sunr, på Galiciens territorium. Republiken utropades natten till den 1 november av Sikriflemen, ukrainska nationella enheter inom den österrikisk-ungerska armén. Som ett resultat började ett väpnat uppror av polackerna samma dag i Lvov. Dessa händelser fungerade som en signal för starten av det polsk-ukrainska kriget. Den 22 januari 1919 proklamerade Sune om associering med UNR, akt av Sluka. Totalt, för perioden 1917 till 1920, fanns det 16 självutnämnda politiska enheter på Ukrainas territorium. I slutet av januari 1918 organiserades även Sovjetrepubliken Donetsk Rog enligt principerna om nationell autonomi. Hennes makt sträckte sig till Karkov, Jekaterin Slav, delvis Chersonprovinserna och till vissa områden av Donarmen. Ingen av parallellrepublikerna på det dåvarande Ukrainas territorium, Odessa, Donetsk Rog etc. var en del av UNR. Detta ger alla historiska skäl för ett antal ukrainska territorier, inklusive Donbass, att göra anspråk på att bli återlämnade till moderstaterna. Så småningom, 2014, började begreppet Novorossia komma i bruk, vilket dock inte var en oberoende politisk vägledning för rebellerna. Novorossia sågs som en geografisk term, ett historiskt prejudikat och en juridisk gimmick, liknande att formellt förklara Krims självständighet innan han gick med i Ryssland. Utnämningen av Novorossia gjorde det möjligt att skapa rättsliga instrument för att isolera ett visst proryskt territorium i Ukraina med dess potentiella införlivande i Ryssland. En alternativ modell i form av förekomsten av Novorossia som en oberoende, men vänlig mot Ryssland, satellitstat var i praktiken orealiserbar. Huvudägarna av varumärket på folkets nivå var ursprungligen Pavel Gubarev, som ledde den politiska rörelsen Novorossia och kontrollerade Donetsk TV-kanal med samma namn och på den officiella statusen, Oleg Tsarev. Det gjordes försök att skapa mindre förmånstagare. Vid ett tillfälle, till exempel, flimrade en viss Boris Borisov i informationsutrymmet och tog på sig inte mindre än rollen som Novorossias huvuddirigent. För att marknadsföra sig själv på bekostnad av den redan marknadsförda symbolen erbjöd han till och med en plats till jerkin i sin icke-existerande regering, men han delade inte en så stor generositet. Medlem av Verkhovna Rada och kandidat för presidentskapet i Ukraina, Dnipropetrovska affärsmannen Oleg Tsarev, som lät ljus med sina proryska uttalanden, förklarades ordförande för parlamentet i Novorossia. Tyvärr kommer undertryckandet av folklig protest i andra proryska regioner inte att ge det en chans att starta. På grund av detta kommer Novorossia-projektet att frysas och mycket senare, enligt lagarna för politiska rasior, kommer själva varumärket att pressas från sina tidigare ägare av Igor Jirkin, som kommer att försöka använda det för att främja sin opposition, inhemska politiska rörelsen och allvarligt marginalisera den. Men detta kommer inte längre att vara relaterat till kampen för Donbass och Ukraina. Under våren 2014 spelade händelserna på Krim och det efterföljande intåget av halvön in i Ryssland en stor drivkraft för att påskynda processerna. Vandrare från Donbass och andra pro-ryska regioner i Ukraina nådde ut till Krim med en begäran om att göra som du gör. Det fanns inga juridiska förutsättningar för att upprepa Krim-scenariot, men det fanns hopp om att den folkliga impulsens desperation och masskaraktär skulle vända utvecklingen. De som deltog i händelserna på Krim svarade på samtalet. Oleksandr Borodaj och styrkorna bakom honom skickade den entusiastiske strelkov, som hade bötfällts på Krim, till Donetskregionens gränser för att studera situationen och etablera samarbete med protestledarna. Å ena sidan avledde detta den tilltalade från obekväma frågor om händelserna på Krim 47. Å andra sidan gav Borodaj sin vän en chans att rehabilitera sig själv genom att använda sina förmågor för en god sak. Strelkov, som insåg att han misslyckades med att bli en hjälte på Krim, gick på pank och gjorde sin egen, som senare blev känd, slavisk kampanj. Det var en klar tjuvstart eftersom situationen ännu inte hade värmts upp till den grad att sådana extrema åtgärder kunde tillåtas. Bland underrättelsetjänsterna diskuterades till och med versionen att Jekin var effekten av en röd sil 4.8. Men det som hände hände. Det skulle vara omöjligt att senare spela upp eller upprepa det faktiska ingripandet av de patriotiska krafterna på fastlandet. Därför började de göra strelkov till en offentlig symbol för hela rörelsen. Det var absolut inte viktigt hur tv-bilden sammanföll med verkligheten. Det var viktigare att personifiera, mytologisera och glorifiera motstånd. För att göra detta koncentrerade Alexander Borodaj, tillsammans med sin assistent i informationsfrågor, Sergej Kavtaradze, Först de informationsresurser de hade och gick sedan igenom alla inflytelserika patriotiska kretsar för att nå nivån på de centrala tv-kanalerna. Tack vare den allmänna extasen från Krimvåren lyckades det. Efter det kommer Borodai offentligt att delta i händelserna på plats som premiärminister för den PR. Från det ögonblicket blev ryska volontärer chef för Donetsk-händelserna, vilket flyttade situationen i en ny riktning. Ledarna för Donbass motstånd i en sällsynt stund av vila. På bilden, från vänster till höger, förste vice premiärminister i DonPR, ordförande för Folkets råd Andri Purgin, vice ordförande för de PRS provisoriska regering, chef för de PRS specialkommitté Leonid Baranov, premiärminister i DonPR Alexander Borodaj, chef för Donbass Oplot-organisationen. Chef för DonPR Alexander Sakharchenko. Ordförande för Folkrådet för LPR, Alexej Karyakin. Angående borodej. Situationen innan ankomsten till Donetsk var svår, att förbereda sig, lösa hushålls och arbetsproblem och andra relaterade problem tog mycket tid, så alla nyanser, egenskaper och krångligheter av det som hände måste redas ut längs vägen och det kunde endast göras fullt ut på plats. Naturligtvis var jag intresserad av frågan om vem som styr republiken. Innan händelserna hade jag inte hört något om Alexander Jurivik borodej När jag tittade kort på internet fick jag veta att han var en rysk politisk strateg och son till en sovjetisk filosof. Har inte gått in på detaljer. Borodaj förvånade mig. Jag såg en person som under den första kommunikationen skapar ett absolut civilt intryck. Uppgifterna bekräftades också om det filosofiska spåret och PR-folkets och journalisternas uppenbara engagemang i partiet. Omgiven av brutala fighters fanns det en ständigt leende, skämtande, excentrisk joker och informell. Hans förhållningssätt till arbetets organisation kännetecknades av lätthet och medveten svacka mot bakgrund av fantastisk icke-punktlighet, vilket blev hans signum. Men när jag tittade närmare insåg jag att allt inte är så enkelt. Skjortkillen Sasha Borodej i svåra stunder, extrema situationer eller stunder när han kände aggression eller fara, förändrades snabbt och dramatiskt. En helt annan person flinade genom det godmodiga skalet. En cynisk, tuff och grym äventyrare med egna idéer om gränserna för sociala normer. Absolut utan att tveka, bryta sig in i Dombas genom väpnade barriärer, ständigt rusa till slagfältet. Som Andrei Purgin en gång skämtsamt sa om honom, premiärminister med gröna knän, på grund av eviga jeans nedsmutsade med gräs, i vilka han kröp på det gröna på frontlinjen. Och plötsligt visade det sig att en civilist omgiven av militanter inte alls var en liberal, utan en extremist som besköts, girigt andas in krigets luft, ständigt lekande med sitt öde och liv och inte skonade andra för en stor iddes skull. Som han dedikerade allt han har. Detta kändes av kämparna och befälhavarna, som drogs till honom inte bara som en formell chef, utan också gissade sina egna i honom. Borodaj kände behovet av en pålitlig kamrat. Vänskap gav honom förtroende för vad som hände. Det handlade inte så mycket om att hitta en storebror som en sociopsykologisk stödarmbåge. Jag tror att Strelkov fungerade som en sådan stabilisator under lång tid och hans svek blev extremt smärtsamt för Borodaj. I Donbas försökte han förlita sig på antiofev, men av ett antal anledningar var detta inte helt framgångsrikt. I partnerskap avslöjade Alexander Juryvik sig uppriktigt och visade den yttersta noggrannhet och anständighet i relationerna. En gång, när jag diskuterade essensen av nazismen i allmänhet och ukrainska i synnerhet, nämnde jag Höshofer och Julius Evola. Premiärministern tog upp ämnet och fördjupade sig i de teoretiska aspekterna med en detaljerad kunskap om det geopolitiska paradigmet. Och om jag kom ihåg några betydande namn och fakta på grund av att jag för inte så länge sedan försvarade en avhandling och klarade motsvarande kandidatminimum, så visade Borodai ett fantastiskt djup av kunskap inom området historia. Litteratur och filosofi är ett mycket brett spektrum som gick utöver pedagogiska och grundläggande vetenskapliga standarder. Efternamn, datum och händelser från olika epoker nämnde han förresten utan att alls försöka betona sin utbildning. Han bara visste, och det var nog. När jag bestämde mig för att klargöra för mig den biografiska vägen för de PRS premiärminister, förstod jag snabbt vad som orsakade hans intellektuella bagage. Förutom en bra grundläggande utbildning, filosofiska fakulteten vid Moscow State University och forskarskola, förklarades detta av familjen. Alexander Borodaj var son till Yuri Borodaj, en välkänd filosof i det ryska humanitära samfundet och enastående i sitt grundläggande bidrag, författare till två intellektuella bästsäljare från den sena sovjetiska och tidiga postsovjetiska eran, The Teologi Origins of Kantes Kategorikal Imperative och Erotik. Död! Tabu, liksom den tidigare och djupt kristna föregångaren till den eländiga, Da Vinci-koden, pastorals av senstalinism. Dessutom stack Juri Borodaj ut bland eliten inom den sovjetiska klassiska humaniora. Det var han som var författare till teorin om den tredje vägen för Rysslands utveckling, som förkastade både liberalism och kommunism, beroende av väst och öst, och underbyggde Rysslands absoluta självförsörjning. Och det var Juri Metodijevitj som från början av 90-talet förblev den huvudsakliga filosofiska ideologen för den ryska nyimperialismen. 1994, för första gången för patrioter, formulerade han en oväntad idom om att de ryssar som fanns kvar efter Sovjetunionens kollaps i de nya republikerna är riktiga, förstklassiga ryssar. Ju mer kraftfulla de perifera gräsrottstendenserna mot enande blir, desto mer obekväma känner de demokratiska demagogerna som tog makten på vågen av totalt förnekande av vårt månghundraåriga historiska arv. Och jag är säker på att ingen Rysslands framtida ledarskap kommer att kunna bli åtminstone något stabilt och långsiktigt, om det åtminstone rent deklarativt inte formulerar principen om nationell enande som huvudmålet för sin politik. Kärnan i denna princip är redan klar, Ryssland kan inte leva utan Vitryssland, östra Ukraina och Novorossia, utan Krim och den ryska delen av Kazakstan. När allt kommer omkring har miljoner ryssar visat sig vara utanför de ryska gränserna idag, annorlunda i sina genetiska böjelser än de som bor i de centrala regionerna. Glöm inte att den mest passionerade, rörliga och kapabla delen av den ryska bondebefolkningen under kollektiviseringen flydde från de centrala regionerna och bosatte sig i perifera regioner. Idag finns de där, ryggraden i det militärindustriella komplexet och lokal ingenjörs och teknisk personal, läkare, lärare och militären. De känner sig helt ryska och de är inte på väg med lokala oberoende politiker 4-9. Det blev alltså en direkt följd. Sonen omsatte sin fars teoretiska utveckling i praktiken. En gång, när han pratade om det förflutna, nämnde Alexander Borodai bland annat farbror Sascha och farbror Leva. När jag kom på vem jag pratade om blev jag förvånad. Farbror Sascha var Alexander Sinoviv, vars böcker om sociologi jag läste för många år sedan. Hans gäspande höjder bidrog till bildandet av min ungdomliga världsbild. Jo, farbror Leva visade sig vara Lev Gumiljov. Berättelserna om hans svåra förhållande med sin mamma Anna Akmatova och hans taggiga personliga liv överraskade honom med sin ursprungliga vardagliga spontanitet. Som det blev känt för mig senare publicerade Sinoviv och Gumilev tillsammans med Juri Borodaj gemensamma artiklar. Och det var Juri Borodaj som skrev den skandalösa recensionen av Gumilyovs bok Etnogenesis Biospere of Teort, där teorin om passionaritet formulerades. Förutom officiella relationer väckte Borodai min personliga sympati. Förutom Alexander Sakharchenko var han en av de få med vilka verkligt kamratliga relationer uppstod i Donbass, eftersom den position jag hade inte innebar överdriven förtrogenhet. Genom att gradvis sammanställa elementen i hans biografi och livsväg och fråga honom om det, bildade jag en idom för mig själv vilken väg som förde Borodej till Donbass. Hon var mer än normalt. Vägen för en patenterad moskovit, som har alla möjligheter att bli en förfinad liberal, korrigerades, blandades ihop, dämpades, fixades och förseglades av en personlig förkärlek för äventyrlighet, fadliga föreskrifter, uppriktig patriotism och adrenalinberoende. År 1992, under perioden från slutet av juni till augusti, går en ung student vid den filologiska fakulteten vid Moscow State University, Sasha Borodej, som volontär till kriget i Transnistrien. Där han kämpar som en del av en territoriellt konsoliderad avdelning, TSO, kommer senare att omformateras till gränstrupperna vid PMRS ministerium för statlig säkerhet. Hans enhet var baserad i riktning mot byn Kopanka i bosättningarna Kitskany, Kremensjuk. I slutet av kriget återvände han till Moskva och fortsatte sina studier i det tredje året av filosofiska fakulteten vid Moskvas statliga universitet. Samtidigt började han göra affärer. Genom en bekant, Mikhail Ivanov, ordnar han de flesta av volontärerna för säkerhetstjänsten vid Bauman Moskov State Technical University, där han själv var listad, och övervakar säkerhetsskiften. I byggnaden, som senare kommer att bli MSTU-klubben, förvarade dess fightersvapen. Under 2016 kommer vi tillsammans med Borodai att presentera donbass volunter till Ivan Oklobystin i dessa lokaler. Samtidigt fortsätter han att delta i den patriotiska rörelsen. Han väljs till chef för säkerhetstjänsten för den kortlivade nationella frälsningsfronten. 1993 deltog han i händelserna för att försvara Vita huset, Rysslands högsta råd, i konfrontationen med Boris Jeltsin. Nästan hela hans frivillig kompani, som deltog i försvaret av PMR, följde med honom. Huvudkontoret för divisionen var lokalerna på Povarskaya Street, som senare kommer att inrymma den trendiga restaurangen El Gakito. Under händelserna deltog han i stormningen av Ostankino, där hans kamrat Vladislav Sjurgin, som senare blev en välkänd krigskorrespondent, sårades i benet. Det var Borodaj som skulle vara bredvid honom i det ögonblicket och vara direkt underställd General Makashov. Han deltog i förhandlingar med Vitya enheten och på morgonen den 4 oktober lämnade han tillsammans med sina kämpar Vita huset, som bara Vasily Fimin vägrade lämna, som dog där. Han identifierade sig uteslutande som en rysk nationalist med betoning på patriotism. Efter händelserna blev han inbjuden till tidningen i morgon. Vid den här tiden tog han examen från Moscow State University och gick in på forskarskolan. 1994 genomgår Borodai den då befintliga militära utbildningen från militäravdelningen i Kantemirovskaja-divisionen. Där träffade han de som befann sig på andra sidan barrikaderna under stormningen av Vita huset. Han började skriva militära uppsatser och blev inbjuden att arbeta på Erjanov Novosti som krigskorrespondent. Från slutet av 1994 var han på permanenta affärsresor i Grosny. I RIA trycktes det utan att ange efternamnet, liksom huvuddelen av korrespondenterna. Vid den tiden skrev han på uppdrag av RIA, på uppdrag av ledningen, ett memo till Victor Tjernomudin om situationen i Tjetjenien. När Borodaj berättade detta, skrattade han och kom ihåg hur han tryckte om den i stor stil för att underlätta för den dåvarande premiärministern. Så det fungerade 1995 och 1996. Vid den tiden förde kirurgin honom tillsammans med den då populära Alexander Nevzorov-50, men arbetade inte omedelbart med honom på grund av den fashionabla nyhetsmakarens pompositet och otillräcklighet. Sedan bjöds Borodai in av Alexander Prokanov till tidningen Tomorov för posten som militärobservatör. Där publicerades han redan under eget namn. Senare kommer Borodaj att skapa internet-tv-kanalen Den-TV. Sedan, på grund av brist på pengar, återvände Alexander Jurivik från rent militärjournalistik till affärer, där han ägnade sig åt PR och lobbyverksamhet. Det första stora fallet som jag reste mig om var i förhållande till Sibneft. Sedan dess var grunden för verksamheten främst PR, bland annat i tidningen Savtra. Vid den tiden var han redan vän med Igor Jekin, som han lockade till affärsaffärer, vilket gav honom möjligheten att tjäna extra pengar. Bekantskapen med honom ägde rum vid en demonstration den 9 maj 1996 genom Olga Kullegina som var medicinsk instruktör i Transnistrien och kände båda från den tiden. Relationer växte snabbt till tillitsfulla och kamratliga och Borodai blev gudfar till Girkins första barn. Som militärkårsofficer tog han vid den tiden upp Tatsikistan, eftersom efter Kasavutfreden började ämnet tjetjenien blekna vid den tiden. Från 1996 till 1999 besökte Borodai regelbundet Tatsikistan, som släppts isär av konsekvenserna av ett blodigt inbördeskrig. Oftast arbetade han med 200 divisionen. Han gjorde många utgångar med avdelningar av psykologiska operationer och intelligens från divisionen. I affärer och relaterade frågor hade han ett samtal till Afghanistan. Samtidigt började han studera Ukraina. Sedan 1999 började det andra tjechenska kriget. Redan i början av augusti 1999 åkte jag dit. Jirkin följde med honom, till vilken han gjorde dokument från en journalist. Jirkin i tjänsten under lång tid kom inte överens om en affärsresa, men han behövde det för att ta sig upp på karriärstegen och helt enkelt för en patriotisk drift. Vid den tiden hade Alexander Jurivik redan många kontakter i den militära miljön och Borodai, genom tidningen för de interna trupperna, vid en stridspost, med hjälp av den dåvarande redaktören Vladimir Sjeremet, gjorde Jirkin till dokument från en krigskorrespondent, vilket tillät honom att följa med Borodai. Där slåss och arbetar Alexander i kadarzonen i den åttonde avdelningen av specialstyrkorna för de interna trupperna, där han har varit sedan början av 1996 och var vän med dess befälhavare Vladimir Ivanov. Sedan novolat distriktet i Borodais nästa besök i ketjenien kommer att vara i januari 2000. Deltog personligen i den andra attacken mot Grosny. Han omringades i Savodskoj-distriktet i Groznyj, den enhet där han befann sig led betydande förluster i dödade och sårade. Sedan återvände han till Moskva igen och fortsatte sin verksamhet, men nästa år, 2001, åkte han igen till Ketjenien med Yirkin, där han var stationerad i Vedenodistriktet, i det senare allmänt kända Katunilägret. Jag frågade Borodaj, Alexander Jurivik, varför var du där? Du var redan välbärgad, en etablerad respektabel person som han fick svaret på, för mig själv. Uppenbarligen var det grundläggande motivet för honom militär aktion och patriotism. Självförverkligande. Och affärer igen. 2003 återvände Igor Jekin från Ketjenien med en ny ung fru. Han började få allvarliga problem med pengar för livet och han vände sig till Borodaj med en begäran om hjälp. Alexander Jurivik försåg honom med outsourcing i form av en alternativ tjänst till konfidentiella betalda aktiviteter, inklusive från de som Jerkin senare offentligt skulle förbanna. Vid den tiden utvecklade Borodaj projekt om affärer och politik, som stödde val. Han bildades som en professionell och respekterad PR-man och lobbyist. Oleksandr Borodaj vid ett rally i Donetsk, maj 2014. Vid den tiden hade han träffat Konstantin Malofev 51, med vilken han genomförde ett projekt för att lobba för antagandet av lagen om förbud mot homosexuell propaganda i Ryssland. Lagen var mycket svår. Arbetet organiserades aktivt även i Ukraina. Dess huvuddel förblir fortfarande konfidentiell, bara dess små gnistor skär ibland genom himlen. Till exempel, Alexander Rodnyansky, Ägaren till en av de centrala ukrainska tv-kanalerna 1 plus 1, erkände i en intervju att han redan 2006 samarbetade med Borodai i kampen mot oligarken Igor Kolomoysky 52. Senare, från början av krimhändelserna, blev Alexander Borodai rådgivare till Sergej Aksenov, där han lockade ett antal av sina personliga kontakter, inklusive Igor Jirkin. Apoteosen för denna väg var Donetsk. Alexander Borodaj kommer att bli ett unikt fall i kampen för unga staters självständighet och väpnade konflikter. Varken före eller efter honom finns det exempel när en bosatt och medborgare i Ryska federationen, en muskovit, om än under en kort tid, men ledde någon stat eller territorium utanför Ryssland. Ledarna för Sydosetien, Abkasien och Transnistrien hade naturligtvis ryskt medborgarskap. Men de var alla lokalbefolkningen som fick ryska pass. Borodai skapade ett exklusivt historiskt prejudikat. Om volontärer och miliser. Protestens utveckling. Donbass väpnade styrkor har blivit ett unikt fenomen i det postsovjetiska rymden. Detta är den enda armén som helt och hållet, till hundra procent, består av frivilliga som har kommit in i tjänsten av vilka några inte får något ekonomiskt stöd alls och tillhandahåller en betydande del av sina militära och akuta behov antingen på egen bekostnad eller med filantropernas pengar. Detta är drömmen för vilken regering som helst. Milisernas och volontärernas sammansättning, med en enkel klassificeringsskillnad att miliserna är lokala och volontärerna är från Ryssland och andra länder, var heterogen och förändrades avsevärt under olika perioder av händelseutvecklingen i Donbass. En av de framstående volontärerna erbjöd en gång, i ett samtal med mig, till och med sitt eget system för att bedöma denna dynamik. Han pekade ut flera kronologiska stadier, som jag förtydligade och kompletterade. Den första är politisk, från början av oroligheternas organisation fram till ungefär andra hälften av maj 2014. Sammansättningen av demonstranterna var mestadels civil. Människor sträckte sig ut och räknade med krimscenariot, främst benägna till politiska protester i olika former. Rörelsen lockade till sig en rent politisk massröra och möjligheten att försvara sina principer. Det fanns många idealister, rastlösa människor som hoppades kunna uppfylla sig själva i den allmänna oron. Den andra är politisk militär. Från mitten av maj till slutet av juni 2014. För att vara exakt började det ta slut efter striderna om flygplatsen i Donetsk. Men många deltagare i det första skedet ansåg till en början att strider och andra lokala sammandrabbningar var isolerade överdrifter och började lämna kriget när de väpnade sammandrabbningarna utvecklades till regelbundna. Även om några sprang direkt. Då hade vapen redan använts, det hade redan blivit klart att militära sammandrabbningar och förluster inte gick att undvika. Men det fanns fortfarande hopp om att situationen skulle bli kortvarig och snabbt sluta antingen med politiska eftergifter till den nya ukrainska regeringen, eller med Rysslands militära intervention. Många gick med samma motiv som på Krim. Det fanns många patrioter, människor från politiska protester och benägna till nära krigsromantik. I det första skedet av konfrontationen löste miliserna problemet med bristen på militär utrustning med improviserade medel. Den tredje är en militärvolontär, från slutet av juni till andra halvan av augusti 2014. Den jobbigaste perioden. En period av reträtt, förlust av territorier, bristande förståelse för några entydiga framtidsutsikter. De som kom under denna period var fyllda med den ljusaste motivationen. Volontärer från denna period gick till döds, gick för att försvara civilbefolkningen i Donbass som sköts, trots bristen på statligt stöd och förståelse för deras framtida öde. Förlusterna var enorma. Eftersom de flesta av de frivilliga inte rapporterade sina verkliga uppgifter och i många enheter helt enkelt inte fördes personalregister, var det vid den tiden ofta möjligt att stöta på en situation där de döda begravdes helt enkelt under siffror. Soldat 1, soldier 2 och så vidare. Det finns fortfarande tid att söka efter okända soldater från Donbasskriget och utvärdera deras bedrift. Den fjärde är en kombinerad militärmilning. Från mitten av augusti 2014 till våren 2015. Segrar vann i viktiga strider, det blev tydligt att de PR höll på att förvandlas till ett långsiktigt projekt. Milisen började förvandlas till reguljär militärkår, kallad Folkets milning, efter den ursprungliga milning, historiska betydelsen av ordet 53, ett enhetligt ledningssystem byggdes gradvis upp. Det kortvariga deltagandet av frivilliga i lokala detachementer eller separata enheter utvecklades till en relativt permanent militärtjänst. Den femte är Milisarmen. Våren 2015, våren 2016. En fullfjädrad arméstruktur av en hybrid av de PRS reguljära armé och frivilliga militära strukturer har bildats. Tjänsten blev permanent, baserad på militära regler och föreskrifter. 6. Våren 2016, nu. Lokalisering. De PR-armen lämnar gradvis de ryska volontärerna, den förvandlas till en lokal armestruktur. Vissa professionella patrioter på distans säger mycket att om Ryssland förklarade krig mot Ukraina, då och först då skulle de åka dit. Jag tycker att det är nonsens. Alla som ville gå, låt oss gå. De som talar om sin beredvillighet att försvara sina bröder, historien, minnet av sina förfäder, att civilbefolkningen förstörs uteslutande under Rysslands officiella beskydd, med garantier om status, utmärkelser och förmåner, är hycklare och pratmakare. Eller helt enkelt trillade artister som inte har någon plats i sådana tvetydiga militärpolitiska processer där valfrihet och personliga bedömningar, och inte en order från ovan, är den grundläggande motivationen, som redan borde följas av ett gemensamt system, en enda plan och ansvarsskyldighet till intressena för fosterlandet. De kan räkna med några personliga bonusar och preferenser, men troligtvis strävar de inte efter osjälviska mål. Donet är tankning av tankar, juli 2014. Och det måste ärligt sägas att någon del av det ryska samhället helt enkelt tog händelserna i Ukraina ganska likgiltigt. Därför, förutom fegisar och talare, för många, blev deltagandet och stödet av donbass processerna helt enkelt inte ett viktigt behov. En betydande del av ryssarna var uppriktigt oroliga för invånarna i Donbass- donerade materiella saker. Men uppoffringen av pengar och uppoffringen av livet är helt olika nivåer av empati. Det råder ingen tvekan om att om antalet ryska volontärer och lokala milningar vid skedet av vår sommaren 2014 var betydligt större, och de totala siffrorna var jämförbara med de styrkor som Kiev ställde upp, då skulle den ryska ledningen ha större anledning att acceptera mer entydiga lösningar. Detta beror förmodligen inte så mycket på bristen på intresse för händelser i Ukraina, utan på själva samhällets tillstånd. Vissa milstolpar av konsolidering måste passera efter en lång period av social förstörelse. Ingångsåterställning av passionaritet är omöjligt. Och för att uppnå detta är det nödvändigt att gå igenom stadier, varav en är händelserna i Donbass. Och för framtida generationer och händelserna i det omstartade landet kommer de nuvarande ryska volontärerna från Donbass att bli den första vågen av nya hjältar. I de allmänna interna milninglajaterna stack kosackerna ut. Här måste du förstå att kosackerna i den stridande Donbass aldrig har varit en enda integrerad struktur. Snarare fanns under hans fana många stora och små avdelningar, som var och en visade sig på olika sätt. Samtidigt är det nödvändigt att skilja mellan besökande kosacker och lokala kosacker. Graden av bidrag till de totala segrarna och ytterligare problem för dessa grupper var annorlunda. Det var de ryska kosackvolontärerna som var de första som gick Donbass folk till hjälp. Rostovbasen, Minplita, har blivit en startramp för hundratals patrioter. Ataman Nikolaj Kositsyn stack ut särskilt i Luhansk-riktningen, som i något skede faktiskt isolerade en del av LPRs territorium och agerade, enligt den allmänna traditionen, som en av de specifika prinsarna och samtidigt skyddade den från fienden. Det fanns också oberoende hövdingar av lägre rang, som kontrollerade sina bosättningar. I PR hade situationen sina egna detaljer. Till en början kämpade en del av kosakenheterna uteslutande på egen hand, en del gick in under en kort tid för att delta i fientligheterna som en del av vostok, oplot eller andra formationer. Kosak frivilliga utförde försvaret av ett antal av de viktigaste strategiska områdena och utgjorde också ryggraden i en betydande del av milningförbanden. Och det var de, under överinseende av Vostok-bataljonen, vars fjärde och femte bas de endast använde som baser och resurser, som under lång tid låg till grund för försvaret av Saur, Mojila 5-4. av Filin, Scouter, Kosack Baklanovsky-regementet, hundra, visade enastående mod. Efter att den snabba ökningen efter augusti av alla väpnade strukturer började, höll sig Kosakerna inte på avstånd från dessa processer. Huvuddelen av kosakformationerna började gå under igår går Nikolaevik beskydd och konsoliderade och utökade sina ägodelar, även om ett antal grupper och avdelningar fortsatte att upprätthålla självständighet. Denna situation spelade över tills Bes lämnade de PR i november 2014. Och sedan lämnades COSAC-erna utan ovillkorlig auktoritet. Tillfälligt agerade den lokala Donetska Taman Jurij Safronenko, anropssignal, Batya, en sådan sällsynt anropssignal, som sådan. Från det ögonblicket misskrediterades kosaknamnet allvarligt. Batyas strukturer har setts i många olagliga fakta. Och mot denna bakgrund erkände de faktiskt inte den centrala rollen för regeringarna i Donetsk och Luhansk. Kamratminister hur kan vi komma överens om att ge oss ett par regionala polisavdelningar och Sokolmarknaden så att den officiellt bara blir vår? Och utse våra kosacker till supplanter i valen till Folkets Råd? Vi är där som vi måste komma överens med. Du behöver 20 eller 30 personer. Assistenten till jury Safronenko som sitter framför mig, en före detta utredare av den ukrainska polisen, som nu är i leden av de lokala donets Kosackerna Bati är chef för den operativa avdelningen med anropssignalen ”jurist”, gör en tragikomiskt intryck. De parasitära orden ”förhandla” och ”skjuta” hörs ständigt. Deras närhet bildar en säregen struktur för det talade. Dåligt framfört tal, låg allmän utbildningsnivå, okunnighet om lagens elementära normer, för den ukrainska polisen är detta nästan regeln mer än kompenseras av ambition, berusning från makten från den väpnade armén som står bakom honom. Med mig uppträder han eftertryckligt artigt och visar vördnad. Men kärnan i hans förfrågningar återspeglar tydligt det kaos som nu händer i dessa människors medvetande och deras handlingar. Såvitt jag vet kommer han efter en tid att dödas av sig själv. Sedan, i april-maj 2015, kommer alla att avväpnas av strukturerna för ministeriet för statssäkerhet, inrikesministeriet med stöd av armén och de ansvariga för brotten kommer att arresteras. Samtidigt föll en stor del av de absolut stridbara, som bara lever efter idealen om militär konfrontation för skyddade värderingar och idéer, som stod i spetsen och värdiga att bekämpa miliser i kosakregalier under den allmänna negativitetsvågen. Det visade sig att kränkningarna av vissa misskrediterade det rika namnet på riktiga hjältar. Och sedan upplöstes kosackernas oberoende militära strukturer, de mest problematiska grupperna avväpnades och deras aktivister fängslades. Från det ögonblicket gick kosackenheterna in i systemet för kåren av republikernas väpnade styrkor som skapades och upphörde med sin oberoende och oberoende existens. Skillnaden mellan milning och volontärer. Volontärer och miliser skilde sig ofta mycket åt i sin motivation. Om de frivilliga främst kom för ideologiska övertygelser, med personliga principer, ideal, den ryska världen, behovet av att skydda de svaga som grund för deras val, så var miliserna ofta mindre ideologiskt motiverade. Även om det naturligtvis fanns många människor med ljusa politiska ambitioner och detta är ganska förståeligt. Ett av huvudmotiven för lokalbefolkningen var trots allt att en främling kom till deras hus. Han försöker fånga honom, att införa sina egna regler. Den ukrainska sidan, särskilt de nationalistiska, så kallade frivilliga enheterna, utmärktes av helt gränslösa handlingar. Konstant plundring, våldtäkt, rån, dödande av civila, sofistikerad mobbning, Repressalier mot stötande människor, förtryck mot oliktänkande orsakade en adekvat attityd. Här bör man naturligtvis också ta hänsyn till den ursprungliga donbass mentaliteten Dessa platser var genomsyrade av andan av våldsamma fria män, blandade med läger, etnisk sortering, kombinerat med hårt och farligt fysiskt arbete. Ingen annanstans har jag sett en så massiv spridning av namnet Wild och detta är ingen slump. Det var ingen slump att deras banditlandsmän, som följde efter värdiga frivilliga från Kaukasus, snabbt utvisades och fullbordade på ett berömligt sätt och snart sina försök till dominans i den slaviska miljön, vilket de brukade göra på senare tid. Den allmänna Dombass-karaktären överlagrades av specificiteten hos Donetsk statspatriotism, som bestämdes av långvariga relationer mellan lokalbefolkningen och olika regeringar och centra, när endast regional patriotism ansågs vara verklig patriotism. Det finns få platser där du fortfarande kan hitta en sådan uppriktig kärlek till din stad. Ofta deltog dess invånare i försvaret, inte för den ryska världen och inte av hämnd för fienden, utan helt enkelt för att främlingar ville komma in i deras stad. Allra i början märkte jag denna egenskap hos Kodakovsky och betraktade honom som ett karaktärsdrag. Han, som från början var skeptisk till både idén om den och Novorossia, en karriärofficer för SBU specialstyrkorna, hade det viktigaste som fick honom att slåss och det var just hans kärlek till Donetsk. Sedan när jag såg mig omkring insåg jag att den här känslan finns överallt i staden. Baksidan av denna medalj var viljan att bara slåss för ditt hem. Ofta var människor redo att heroiskt kämpa till döds i sitt område, men strävade inte alls efter att gå längre. Till exempel var Petrovsky distriktet i Donetsk det mest skalade i staden. De långmodiga Marinka och Krasnogorovka vilade mot den och böjde sig runt på sidorna och själva området utsattes för skoningslös artilleribeskjutning. Fienden planerade upprepade gånger att ta det, både genom provokationer och lokala sorteringar, och genom att samla betydande militära styrkor runt området. På tröskeln till valet till Folkets råd i De PR blev vi medvetna om fiendens plan att skära av området, gå in i det och hålla det så länge som möjligt. Detta utgjorde å ena sidan en språngbräda för vidare frammarsch in i staden. Å andra sidan gav det anledning att konstatera att det under valen var strider i staden och en del av den var faktiskt under kontroll av Ukraina. Men det fanns inte där. Invånarna i området bildade ekelonerade försvarslinjer. De organiserade sig själva först i självförsvarsenheter, som senare blev en del av republikens väpnade styrkor. Mest i oplot. Och fienden frös framför Petrovka. Men de var redo att slåss främst i petrovsky distriktet Denna situation skapade svårigheter för ytterligare offensiva handlingar. Beräkningen av miliserna, redo att slåss, gå framåt på de ukrainska styrkornas väl befästa försvarslinjer, gav nedslående resultat. Det visade sig att ju längre vi avancerar, desto mer kommer vi att förlora lokalbefolkningen som släpar efter i sina bosättningar. Ukrainarna löste sådana problem med nationalistiska avdelningar, men vi skulle absolut aldrig agera med sådana metoder. Milisens format, som var helt annorlunda i det ögonblicket från den vanliga armén, tillät naturligtvis inte att tvinga människor att slåss. När Strelkov i slutet av juli 2014 föreslog en fullständig påtvingad mobilisering, var resten av ministerkabinettet kategoriskt emot det just på grund av att de faktiskt övergav idén om en mil i sekunden och kopierade Ukrainas agerande med sina tvångsåtgärder. Problem med bildandet av managementklassen och den ryska faktorn. Brinnande vid känslornas eld. Vi går invist genom livet. De sötaste friks. Med skeva hjärnor. I slutet av hösten drogs de som ansåg sig vara mer av en chef än en krigare redan allt mer från Ryssland till republiken. När det var väldigt varmt var det bara ett fåtal. Det mest slående exemplet på en civil volontär som rusade handlöst in i Infernot var den tidigare guvernören i Pskov-regionen, Mikhailov-55, som på eget initiativ anlände från Ryssland till Donetsk i juli 2014. Men sådana fall på den tiden var isolerade. Antalet entusiastiska chefer började öka i takt med att republiken stärktes och risken för militär konfrontation minskade. Nästan alla av dem var antingen pensionärer eller pensionärer, militära eller civila. Många av dem skulle senare kallas hemlig rysk militär helt enkelt av det faktum att de hade ryskt medborgarskap, vilket var långt ifrån sanningen, men kamraterna själva förnekade ofta inte detta och fyllde i dimman. Utseendet på dessa var ganska naturligt. Den ryska världen kan inte byggas enbart med vapenmakt. Det största problemet med denna nya våg av besökare, inte alla, förstås, var avsaknaden av någon anledning att se ner på lokalbefolkningen, även om vissa tillät sig det. Med hjälp av någon annans auktoritet spred några av dem som hemma var en oansenlig grå skåpmask, oftast pensionerad eller pensionerad för länge sedan, i Donbass sina fjädrar och blåste sina kinder med hjälp av Rysslands gloria. Krestakovismen gick ur skala. Folket i Donetsk överlevde kriget och sorgerna som sådana karaktärer aldrig drömt om. Berättelser om det faktum att jag har fyra krig bakom mig innebar ofta i bästa fall att stå ut dessa krig i högkvarteret under skydd av vanliga ryska trupper. Och tidigare regalier var inte viktiga. Detta krig krävde nya bedrifter. Men förtjänsten med några besökande hängare var bara att de av en slump kom från sitt stora hemland. Det fanns ännu fler av dem som föredrog att sympatisera med Donbass och idéerna, vars strid utspelades på dess plats, på distans, som gav bedömningar. Kategoriskt märkte de krigande och andra direkta deltagare i processen. Det var en parad av militanta online tysta människor i livet, som rasande krävde ett stort krig samtidigt som de helt förnekade deras deltagande i det. Samtidigt hade var och en av dessa en individuell uppsättning förklaringar till orsakerna till deras svaghet. Många av dem är i princip inte kapabla att agera, släpper ut all sin patriotiska ånga i oändliga virtuella och kontorstrider, prat och artiklar på internet, där de har rest idoler och utsett skurkar. Oftast hade detta lite gemensamt med objektiv verklighet ofrivilligt antydde en anspelning på välkända karaktärer från den oförgängliga Guldkalven av Ilf och Petrov. Nästan alla av dem bar pikevästar och patriotiska basebollkepsar. Vissa bar till och med teskitsch med inskriptionen USSR. Andra försökte, oavsett väder, att bära armé eller fiskekamouflage, klädda med ljusa chevrons, där ordet novorossia nödvändigtvis förekom trots att en betydande del av deras bärare aldrig hade kämpat och några hade aldrig varit i Donbass. Alls. Västar var på modet, som förmodligen var förknippade med Novorossia, för vilket de var tvungna att rivas. Här, i olika forum, fragment av alla typer av frivilligorganisationer, jingoistiska projekt, rumsanalytiker, tiggare som vet hur man blir rik för hela landet på en gång, reklamtextförfattare miliser som avvisats av både det ryska och donbassiska militärsystemet, eviga, kämpar mot regimen och andra ledare för adeln. Vissnade med anledning av en nedgång i den patriotiska spänningen i media och en minskning av strömmar och turbulenta floder av sponsring och humanitärt bistånd, av vilka några gjorde det möjligt att så framgångsrikt kombinera andligt behov för stora Ryssland från Sri Lanka till Timisoara med lösningen av personliga behov. Militära pensionärer som ingen behöver, upphöjda damer, skickliga ukrainska skurkar, som poserar som ledare för början av donbass Novorossisk-revolutionen, kontorister som har tappat förståndet, konkursade småföretagare och andra riffrar. En gång i tiden samlades de här för att diskutera hur i ett slag, sju slag. Klas Aska knackade ihärdigt på det inflammerade medvetandet. Nu drogs de hit till det välbekanta hörnet av internet och kontorsfester, en långvarig vana och behovet av att klia sig i tungan. De läste Novorossia-rörelsens hemsida varje dag, de respekterade inte de prokremlin resurserna och allt som hände i världen betraktades som ett förspel till tömningen av Novorossia. Avloppet från Novorossia var deras personliga livskonstant, vilket förklarade varför de lämnades utanför vad som hände. En gång i tiden, i början av händelserna, hade Novorossia, som föregångaren till rysk expansion eller nyckeln till den proryska federaliseringen av Ukraina, så påtagliga chanser och allt var så muntert och, som det verkade för dem, löstes det omedelbart. De komplexa problemen i det ryska samhället och staten som helhet, gav mening till det gråa existensen för många att legenden om Novorossia fortfarande kastar en gyllene glans på deras ljusa hörn samtidigt som de möjliggör för de mest listiga och kloka av dem för att säkra sin egen ekonomiska och politiska existens. Har du läst om det senaste mötet i Normandie-format? En pikväst riktade sig till en annan pikväst. Lavrovstal Lavrov i huvudet svarade den ifrågasatta västen i en sådan ton, som om han var övertygad om det på grundval av en lång bekantskap med diplomaten. Har du läst vilket tal Strelkov höll vid ett anhängarmöte i Sankt Petersburg, denna revolutionsvagga? Tja, vad ska man prata om? Strelkov, det här är huvudet. Lyssna, Maxim, han tilltalade den tredje i en fet t-shirt. Vad kan du säga om Strelkov? Jag ska säga det ärligt, svarade tröjan, stoppa inte fingret i Strelkovens mun. Jag personligen skulle inte sätta fingret på det och inte det minsta generad över att Strelkov aldrig skulle ha låtit Maxim stoppa in fingret i munnen, fortsatte tröjan. Men vad du än säger så ska jag säga det är ärligt, Babkin är också ett huvud. Pikevästarna lyfte på axlarna. De förnekade inte att Babkin också är ett huvud. Men Dugin tröstade dem mest av allt. Hugg in! Sa de passionerat. Det är huvudet. Han, med sitt nomasia-projekt, med idén om strider mellan tradition och modernitet. Jag ska säga det ärligt, Monsieur Jegor, viskade Maxim, allt är i sin ordning. Malofev har redan gått med på Novorossia, men vet du under vilka villkor? Tikevästar samlades tätt och sträckte ut sina kycklinghalsar. Förutsatt att Odessa och Mariupol kommer att förklaras som fria städer. Malofev är huvudet. De behöver ju också hamnar för att sälja sitt kol och metall till någon. Vi kommer att sälja genom hamnarna. Vid detta tillkännagivande lyste de församlade patrioternas ögon. De har velat sälja i många år. Strelkov är huvudet, sa de med en suck. Dugin är också ett huvud. När vår hjälte vaknade ur sina tankar såg han att en obekant, novorossian i en krossad keps och fet kamouflage med två dussin fler färgade chevrons höll honom hårt vid sidan av hans jacka. Den falska prislisten med skumgummi och plasttecken på obefintliga utmärkelser gled åt sidan och genom ett stort hål i den öppna jackan kunde man se konturen av flaggan med korsade ränder på den och Stalins profil med monogrammet, jag kommer inte att glömma i skampanjen och jag säger dig, ropade mamman i hans öra att Putin inte kommer att falla för detta bete. Han kommer inte att falla för detta bete. Hör du? Reshetnikov är huvudet. Rusade efter. Och Axenov är huvudet. Och sanningen var att det huvudsakliga verkliga motivet för sådant beteende bland de flesta var rädsla. Rädsla för döden, skada. Eller rädslan för att bli förbjuden att komma in i Europa, Amerika. Rädsla för sanktioner eller eventuellt åtal. Men alltid den banal rädsla. Och jag kände personligen många av dem som helt enkelt var rädda för handlingar för att bevisa sina patetiska gnäll. Senhösten 2014. I tre dagar lyckades jag fly till Moskva. Du måste lösa ett antal arbetsproblem och träffa din familj. Kväll i en av Moskvas restauranger. Jag tittar på de sorglösa moskoviterna med omtumlade ögon, känner mig som en kadett på ett militäruniversitet, som gick på semester för första gången efter karantänen med KMB-56 och var förvånad över att världen inte går i formation, i uniform. Sover inte bara efter att lamporna släckts och hälsar inte senioren i rang. Reflexmässigt böjer jag mig ner från höga skarpa ljud. Mitt emot sitter den som bjöd in mig till restaurangen, som jag betraktar som min vän. Vi pratar om Donbass, människor och deras problem. Vladimir är upprymd. Han justerar glasögonen och gestikulerar och kräver att få ta honom med sig till Donetsk. Wow, oh, varför gör du det här? Och varför behöver du det? Varför gick du? Volodya, ja, vi har pratat om det här många gånger. Jag har skäl för en vagn och en liten vagn. Jag är ukrainare och för mig är det som händer där på riktigt. Odessa är min hemstad och en av drivkrafterna för tåget var händelserna den 2 maj. Ja, jag kunde inte göra det på något annat sätt. Läs varje dag ivrigt nyheterna om detta krig. Hoppa från plats till plats. Sök efter korn av sanning i strömmarna av lögner och propaganda. Jag kunde inte likgiltigt titta på fotografierna av de mördade barnen. Samtidigt för att förstå att händelser av global skala och konsekvenser äger rum i närheten och vid den här tiden tillbringar jag vecka efter vecka i tomma bekymmer. Och jag tror på Ryssland. Jag tror att hon återigen, genom sorg och lidande, kommer att återfödas. Med en integrerad och viktig del i form av Ukraina som jag älskar för mycket för att se från sidan när den glider in i det oåterkalleliga träsket av militant galenskap. Det är därför jag är där nu. Varför tror du att det är annorlunda för mig? Vad, är jag ett missfoster, eller vad, som ser likgiltigt på människors död? Eller vill jag inte delta i något stort? Dessutom är jag säker på att jag kan komma till nytta. Jag funderar på vad som verkligen kan. En militärpensionär, en överste med stor erfarenhet av operativt arbete, som nu innehar en av mellannivåpositionerna i ett industriföretag i Moskva under mitt beskydd, han kan verkligen ge mycket till Donetsk. Jag behöver verkligen en pedantisk och frätande ledare på ett bra sätt, som jag skulle kunna lita på utan att se tillbaka. Å andra sidan känner jag hans familj väl. Och om något händer honom kommer jag inte att förlåta mig själv. Det är en sak att ta ansvar för sitt liv och en annan sak för en vän. Jag avråder Vladimir från hans beslut under lång tid. Han bråkar. Han talar om patriotism och människöden. Pratar om officerens ära och att han känner behov av det. Jag tvekar. Efter att ha åkt till Donetsk och fortsatt den här konversationen i kramper och start via telefon och Skype under ganska lång tid, kommer jag att avråda Volodya, och han kommer att fortsätta att insistera. Som ett resultat rekommenderar jag att han själv tar initiativet och jag kommer att stödja det. Och så visar det sig. Vi överväger Vladimir för posten som förste vice minister för statssäkerhet i Dompierre. Min ställföreträdare. I flera månader har Vova förberett sig för att åka till Donbass. På jobbet ordnar han en lång semester på egen bekostnad. Alla vet att han ska till Donetsk. Beundrande kvinnor stönar över hans farliga beslut. Stränga män skakar helt enkelt hand och kramar. Han köper flera uppsättningar uniformer, en massa mediciner. Han blir hård och mystisk. Alla runt omkring förstår. Vova går i krig. Vår hjälte. Vår beskyddare. Vid den här tiden förbereder jag en arbetsplats för min nu i ordets alla bemärkelser kämpande vän. Jag håller på att inrätta mitt kontor. Jag utser en sekreterare åt honom. Jag satte två bilar i reserv, för honom och eskort. Jag väljer livakter efter längd och kroppsbyggnad. En relativt bekväm bostadsort har valts. Och viktigast av allt, jag håller själva tjänsten som min första supplant för operativ verksamhet vakant. Jag förbereder ingen ersättare. För vad? En pålitlig vän kommer för att träffa mig. Därför kan närvaron av en annan kompetent ställföreträdare för operativt arbete sätta stopp för genomförandet av min väns beslut, som han insisterar på så envist och under lång tid. Och så avslutades Debaltsevo-operationen. En vapenvila har utlysts. Och slutligen var det möjligt att rekrytera i Ryssland den första lilla gruppen pensionärer som gick med på att delta i det fortsatta bygget av MGB. Så vad händer när krigets huvudfas har passerat och nyckelstadiet i skapandet av avdelningen har övervunnits? Fortfarande bra killar. Inget skämt killar. Det återstår fortfarande mycket arbete, de första stegen, om en viktiga, har tagits. Huvudstjärnan i gruppen är förstås Vladimir. En dag innan gruppens avgång. Skype-meddelande. Jag vägde allt och bestämde mig för att ställa in resan. Wow! Jag, som de säger i ett skämt, har aldrig sett sådana nummer på cirkusen. Motiv, Vova. vad är motivet? Och här kommer det vilda. Tills nyligen trodde min vän, det visar sig, att han i den här historien skulle kunna få några materiella bonusar. Jag trodde att det i sista stund skulle visa sig att denna händelse hade allvarliga preferenser. Och när det visade sig att det verkligen inte fanns några pepparkakor, utan bara det som våra parkettofficerare älskar att prata om på högtider, äran att tjäna, och om nödvändigt att dö för fosterlandet, då slutade det hela där. Och till det sista uttrycktes versionen om altruistiska motiv för mig. Och här på dig. Skit! Hur så? Jag var tvungen att lämna över ärendena till honom i framtiden. Denna tjänst är ledig. Jag har allt klart inför Vladimirs ankomst. Efter mina försäkringar väntar de på honom bakom ryggen i fruktansvärd otålighet och betraktar honom som en åtråvärd chef. Vi måste fixa allt i brandläge. Som ett resultat kommer den händelsekedja som byggs upp på grund av det som hände att leda till allvarliga problem med ministeriet, mordet på min biträdande personal Oleg Kazak och ett antal andra tragiska incidenter. Så jag hade ingen vän. Dessutom. Människan är benägen att rättfärdiga sig själv. Därför, feghet, för störande och vissnande, Bortom den avlägsna tröskeln för vilken det inte längre finns dess eget fel, utan det finns bara världen som helhet att skylla för din svaghet och elakhet, och den som du förrådde, i synnerhet, blir ett nytt faktum att vara. En värld där självberättigande alltid är högre än erkännandet av ens styggelse. Många var rädda för att gå till Donbass. Av dem som, på restauranger och på läktarna i Ryssland, talade med passion om Novorossia och Donbass öde, men inte åkte dit, bara var fega. Några av dem visade sig vara mer listiga och drog tid till relativ stabilitet, varefter det skulle vara möjligt att bryta sig ut i stridsutrymmet, men utan krig. Sen, när det inte är så läskigt längre. Och här, för några av dem, manifesterade sig deras maskhål i full bredd. Det kan finnas alla möjliga situationer, men det verkade alltid för mig att när man anlände till bröderna efter slutet av den aktiva stridsfasen, borde man känna skam över att man inte var där när det var varmt. Var var du när de attackerade staden, och varför inte här? I de svåraste och mest hopplösa stunderna. Även om de skjuter nu, då och nu, som man säger, två stora skillnader. Varför har du aldrig varit i frontlinjen ens nu, bara för att se hur det är? Inte ett barföretag. Längre fram kommer jag ofrivilligt ihåg frasen med vilken vår resa till Donbass började. Om skytteravarna. Men enligt den välkända vanan hos Liv Egna, som kort fick imitera sina herrar, tillät vissa sig olämpligt beteende. På grund av detta uppstod problem med jämna mellanrum med fastlandets auktoritetsfall, även om människor naturligtvis stötte på olika, inklusive absolut värdiga. Och det är bara pinsamt att beskriva vissa situationer i underhållningsanläggningarna i Donetsk, vars huvudkaraktärer var ryska specialister som snabbt blev deras främsta stammisar, som deras släktingar tänkte på som hjältar som vid den tiden inte skonade sina magar, ersätta sina bröst med Ryssland, 5-7. I denna mening har chefer som kommer från Ryssland sedan våren 2015 förenats i en ström invånare i Donetsk som återvänder från Ukraina och igen från Ryssland i ett ganska betydande antal som representerar de som flydde med början av kriget. En absurd situation började ta form. De mest patriotiska, som överlevde de svåraste militära stadierna av förstörelse, död och svält, som genom handling bevisade sin kärlek till sitt land. Invånarna i Donetsk och andra bosättningar i regionen började förpassas till bakgrunden av ryska snobbar och deras flyktiga ukrainska vapenkamrater. Det är uppenbart att formeln av Thomas Kalyle, varje revolution är tänkt av romantiker, utförd av fanatiker, och inbitna rackare använder dess frukter, är universell, men detta är ingen anledning att stå ut med detta tillstånd. Å ena sidan var det verkligen en akut brist på kvalificerade chefer. Jag har upprepade gånger observerat situationen när ett annat socialt experiment genomfördes. En uppriktig patriot av Donbass togs och utsågs till en framstående ledarposition. Oftast ledde detta till fullständig förlamning av den anförtrodda sfären. Mannen kände inte till de grundläggande normerna och principerna för ledarskap. Det gjordes också försök att ta sig igenom flera nivåer av junior och mellanchefer som bevisade sin hängivenhet genom handling. Ibland arbetade de, men oftare inte. Faktum är att under alla tidigare år täckte systemet som bildades av lokala oligarker alla mer eller mindre märkbara livsfärer. Och om du hade goda ledningsegenskaper, talanger, Följde du oundvikligen in i synfältet för relevanta statliga eller offentliga strukturer som kontrolleras av Akmetov, Taruta och andra. Endast vissa smala segment av oppositionens verksamhet, och även då inte alla, och mycket sällsynta aktivister drogs inte in i dessa nätverk. Därför var vi tvungna att snabbt försöka generera nya chefer eller formatera om de gamla på språng. Det bör förstås att volontärrörelsen i Ryssland har förändrat inte bara Donbass och Ukraina, utan också Ryssland självt. Faktum är att representanter för alla ryska politiska krafter, åtminstone representerade något i termer av maktpotential, deltog i händelserna i Dombas. Förutom de ovillkorligt lojala mot den officiella ryska statsplattformen lyckades kommunisterna kämpa där, de hade en hel avdelning i Gåst-brigaden och enheten i staden Bryanka i LPR kallades Bryanka av ussr högerradikala, enot Korp, DMSHRG, Rusik och andra grupper, organisationer av ryska nationalister. Vänsterradikaler ledda av de nationella bolsjevikerna, nu välkända monarkister med sina kejserliga legioner. Och andra avdelningar, militära kosakformationer, och här blev det genast klart vem som mumlar och vem som är en riktig kosak, fotbollsfän som inte bara bildade den ukrainska sovbataljonen utan även Golovka spaningskompaniet. Politiska och sociala grupper som till exempel TSNs of Time-avdelningen, även grupper av ryska hedniska militanter, etc. Å ena sidan skapade detta en viss utmaning för staten, på grund av den potentiella radikaliseringen av politiska rörelser. Å andra sidan var denna utmaning absolut sekundär mot bakgrund av ett otvivelaktigt och viktigt förvärv som den ryska staten ännu inte har gjort ordentligt med. Det allvarligaste brottet för de tjänstemän som ansvarar för denna process kommer att vara ett försök att ignorera det för att gårdagens oförsonliga ideologiska motståndare, som hatade varandra på grund av skillnaden i programpostulat, i det ögonblicket förenades på samma sida av det militära brödraskapet för den gemensamma saken att skydda Donbass. Och i själva verket svor de trohet till ryska nationella intressen. Snacka om framtiden! Andri Jurivik, det visar sig att vi kommer att bli som Pridnestrovje. Min förare, samtidigt adjutant och senior personlig Maxim, ställer en fråga som oroar alla invånare i Donetsk. Maxim är en typisk invånare i Donetsk. Stark, knubbig, rejäl, med en listig och gangstärkning. Pålitlig och nyfiken. Du vet, Maxim, inom modern vetenskap finns det en välkänd paradox om Schrödingers katt. Detta är en så rolig analogi för att visa ofullkomligheten hos vissa vetenskapliga idéer och deras ofullständighet. En berättelse om en katt som måste vara både levande och död samtidigt. Samma sak med DNR. På båda sidor om detta schackbräde kan spelarna tro att de fryser processen fram till tillfället och hänger den mellan himmel och jord. Men deras förståelse av detta är lika ofullständig som deras tro på en levande och samtidigt död katt. I djupet av sina själar förstår spelarna också detta och därför försöker de helt enkelt tänja på situationen, som kallas frusen, så länge som möjligt. En sådan konstant uppblåsning av en ballong med ett hål i sidan. Så ämnet med transnistrien är inte relevant. Om vi ska vara helt korrekta på formella grunder, så är vi fortfarande mer som Karabash, men mycket mindre stabila och stabila. Dessutom har Prydnestrovje ingen gemensam gräns och frågans omfattning är helt annorlunda. Nåväl, Andriy Jurivik. Jo, trots allt säger Ryssland att vi liksom är Ukraina. Och i dessa minskavtal avtal är vi dessa. Odilo 58, så att säga. Maxim börjar prata upphetsat. Det kan ses att han tänker mycket på det, och hur ska man inte tänka? Detta är också hans öde. Maxim. Om du tror att jag är nöjd med Minsk-avtalen, så har du mycket fel. Precis som Sakharchenko förresten. Men om du glömde så var det miliserna från frontlinjen, ledda av tsaren, som kom i september för att övertyga deputerade i högsta rådet att rösta för det första Minsk, och du vet orsakerna till detta. Och du kommer att skratta, och den ukrainska sidan är inte nöjd med dem. Både de och vi måste vinna. De flesta av den nuvarande ukrainska eliten, inklusive deras medlemmar av ministerkabinettet, är skarpt kritiska till Porosjenkos undertecknande av minskavtalen. Titta på den ukrainska pressen. Hon är full av hysteri över att Porosjenko handlar den ukrainska konstitutionen, undertecknat ett fördragsavtal som är avskrivet från Kasavyrt-avtalen, vilket för Ukraina kommer att leda till uppkomsten av Ketjenien, två i Donbass, en svart hål. Se vad Jarosch säger! Han uppgav också att enheterna för den högra sektorn inte kommer att följa villkoren i Minsk-avtalen om en fullständig vapenvila och förbehåller sig rätten att fortsätta aktiva fientligheter i enlighet med sina egna operativa planer. Denna enhet uppmanade alla frivilliga paramilitärer att enas mot Ukrainas eviga fiende, Kremlimperiet. Ja, det är Jarosch. Max ler snett. Ja, Jarosch. Bogu, som målmedvetet pumpades av de ukrainska specialtjänsterna. Men det handlar inte om honom. Det är bara det att under rådande förhållanden är denna seger omöjlig för någon deras sidan. Du är i frontlinjen och i enheter och du känner till situationen. Jag vet. Lyssna nu om Transnistrien. Du vet att min biografi är kopplad till PMR. Maxim nickar instämmande. Därför ska jag berätta lite om Pridnestrovianska republikens historia. När bildades PMR enligt din mening? Ja, förmodligen 1992, säger Maxim osäkert. Nej. strovie som stat etablerades 1990. Sedan två år av politisk kamp. Provokationer började gradvis, vilket ledde till kriget 1992. Allt är som i Donetsk, bara storlekarna är mindre och processerna drog ut på tiden. Väst införde till och med sanktioner mot ledarna för PMR, precis som vi gör nu. Så. När tror du att Transnistrien förklarade sig självständigt? Jo, naturligtvis om 92. Fast nej, du säger att den skapades på 90-talet. Jo, då 1990, förmodligen. Nej, Maxim. Och inte på 90-talet och inte ens på 92. Pridnestrovie förklarade sin självständighet den 17 september 2006 efter motsvarande rikstäckande folkomröstning. 16 år efter dess tillkomst och innan dess byggde Pridnestrovie, trots kriget med Moldavien, officiellt en gemensam stat med den. Tror du att Pridnestrovierna efter kriget ville bo i samma hus som Moldavien? Men under olika perioder bildade de officiellt antingen en federation, eller en konfederation, eller en gemensam, eller en enda stat. Jag betonar officiellt. Samtidigt introducerade PMR sin egen valuta, skapade en armé, specialtjänster, alla attribut för statsskap och gick i motsatt riktning från Moldavien. För diplomati och verklighet är långt ifrån samma sak. Men samtidigt fanns det massor av planer och färdplaner för bosättning och enande i transnistrienfrågan. frågan Primakov, Kosak, Jussichenko och andra. Förstod inte. Och varför var det nödvändigt? Du förstår, det finns en så tråkig fras för alla. Politik är det möjligas konst. Det vill säga att du måste agera inom gränserna för vad som är möjligt och inte fantasier. Det händer aldrig i livet att allt går precis som du vill, speciellt om det finns många människor runt omkring med motsatta mål och önskningar. Och speciellt om denna hög med resurser har mycket och viljan att få dig att må dåligt ännu mer. Därför, om du vill uppnå seriösa resultat, måste du manövrera. Annars blir det som ordspråket. Du vill ha allt på en gång, men du får ingenting och gradvis. Det vill säga, det var nödvändigt att fann så, men varför egentligen? Tja, titta här. Tack vare formella uttalanden om en gemensam stat kunde Pridnestrovje 1997 underteckna ett memorandum med Moldavien, med stöd av Ryssland och Ukraina, i Moskva, som gjorde det möjligt för republiken att bedriva oberoende ekonomisk verksamhet och allmänt legaliserades oberoende på nästan alla områden. PMR är naturligtvis inte Donbass, men det finns också en utvecklad industri där och en mycket stor del av dess produkter exporteras till väst. Detta gav ett antal möjligheter för Transnistrien. Inklusive tack vare förhandlingarna blev det gradvis officiellt en jämställd part till Moldavien. Och detta är mycket viktigt. Dom PR har precis börjat gå i denna riktning och utan minskavtalen avtalen är det omöjligt. När allt kommer omkring, före detta Minsk hade de PR inga rättigheter alls. Vi, enligt Kiv, var rena terrorister. Och nu förhandlar de med oss, det finns några arbetsgrupper. Det är tydligt att det fortfarande finns lite förnuft från dem, men vatten sliter bort en sten. Vi slåss inte för kampens skull. I sådana här frågor måste man klara sig utan musketörer. För bakom oss finns civilbefolkningen, Barn och kvinnor och hela Ryssland i slutändan. Ansvarsfrågan är väldigt stor. Dessutom vet du mycket väl att för de som verkligen vill slåss är Minsk inte ett hinder. Det är bara det att många vill inte slåss själva, utan den där killen. Och de som kräver ett avskaffande av Minsk-avtalen vill inte alls detta. För de innebär avskaffandet av Minsk-Rysslands officiella inträde i kriget med Ukraina och ryska truppers inträde. För du förstår perfekt att utan detta kommer avskaffandet av Minsk efter en tid att leda till ett troligt hot om vårt militära nederlag under de rådande förhållandena. Och i denna mening begränsar avtalen i större utsträckning Ukraina. Det vill säga att det faktum att vi skrev under detta Minsk betyder ingenting. Lova, Maxim, som du vet, betyder inte att gifta sig. Maxim nickar instämmande. Jag svarade på hans frågor om införandet av trupper. Och vilken varm sommar 2014 vi väntade på ryska truppers inträde. Varje dag byggdes på en febrig förväntan på ett meddelande om honom. Det tycktes oss då att det fanns alla förutsättningar och förutsättningar för detta. Och när vi somnade och vaknade i väntan på ett flyganfall, till ljudet av enstaka skott, skur, mortel och artilleriexplosioner, väntade vi. Vi har sett fram emot det väldigt mycket. Ju mindre hopp om input kvarstod, desto mer hopplös blev verklighetsuppfattningen. Endast de som var där från slutet av juni till mitten av augusti 2014 kan förstå detta tillstånd. En blandning av hopplöshet och en desperat stridsberedskap till slut. Konstant tryckosäkerhet. Det finns många spekulationer om överlämnandet av Donbass nu. Denna retorik av olika människor. Och uppriktigt opportunistiskt avskum och rena naiva patrioter. Jag själv tar ofta på mig att det kunde ha varit annorlunda. Skulle kunna. I sådana ögonblick minns jag ett samtal med en av statsmännen som förklarade för mig myndigheternas ståndpunkt. Andri. Din utbildning gör att du kan tänka systematiskt och livserfarenhet är lämplig. Saker och ting måste ses ur ett vidare perspektiv. Här titta! Min samtalspartner tar ett papper, en penna och delar pappret i två delar. Ovan skriver man för, och andra sidan skriver man mot. Det ser ut så här. Bakom. 1. Närvaron av en legitim president i Ukraina under kontroll. 2. Allmän röra i Ukraina. Svaghet och obeslutsamhet hos de väpnade styrkorna. 3. Pro-ryska känslor på ett antal områden. 4. Tecken på framväxande strukturer för att motverka juntan. 5. Den ljusa patriotiska stämningen i det ryska samhället, inspirerad av OS och Krim. 6. Stabil finansiell ställning för Ryssland. Mot det här det blir knepigare och mer intressant. Min samtalspartner tänker i några sekunder, puffar på den eleganta briarpipan, lutar sig tillbaka i stolen och fortsätter. För att ingen av förpositionerna positionerna är den dominerande faktorn för att fatta verkliga politiska beslut. Och det är varför. Pennan glider över den andra halvan av pappersarket. Dignitären kommenterar korta toner med rösten. Först, Janukovitj fick alla. Den vilda nivån av korruption, dumhet, svek, imponerande snobberi med en stor touch av urkaganism var redan outhärdlig för någon. Du vet att de östra regionerna hatade lika mycket både Majdan och Janukovitj och hans oligarker. Till och med Majdan, som störtade honom, lyckades han skapa sig själv, när han i början av händelserna var på andra sidan. Dessutom, även efter flykten från Janukoviti, var en betydande del av demonstranterna helt enkelt inte redo att stå under hans banderoll och om detta hände skulle en sådan struktur snabbt falla isär. Klart snabbare än vad vi skulle ha uppnått våra mål. Janek själv kunde inte ta denna banderoll. Och till och med vara med banderollen. Till hysteri, till djurets skrik är inte redo. Som en bild skulle den kunna modelleras, men bara om mer betydande faktorer sammanfaller. Det maximala som pressades ur honom var ett brev daterat den 4 mars, där han bad Putin att använda trupper i Ukraina för att återställa ordningen, även om frågorna om att släppa in utländska trupper låg inom Verkhovnas exklusiva kompetens enligt den ukrainska konstitutionen. Rada! Men vi försökte skjuta bort den positiva anklagelsen i detta brev under återföreningen av Krim. Ytterligare med denna karaktär är bara tomhet. Andra. Den officiella ingången till Ukraina innebar dess faktiska annektering. Vidare blev problemet främst ekonomiskt av prosaiska skäl. Ekonomin i dagens Ukraina är absolut olönsam. I den meningen liknar den den ryska i början av 90-talet, när Ryssland frenetiskt tiggde om lån från väst, men bara värre. Inte en enda månatlig social betalning i den oberoende kan utföras på interna resurser utan lån från IMF och andra organisationer.